Odjurets torn av H.P. Lovecraft utgiven av Fakta och Fantasi år 1991. Boken är översatt från engelska av Sam J. Lundvall. Originalets titel är The Lurker and the Threshold framställd som talbok av Talboks och punktskriftsbiblioteket år 1992. Inläsare är Erik Nyman vid talinspelningar S och S AB. Baksidestexten lyder. När Ambrose Duart återkom till familjens gamla herrgård i skogarna utanför Arkham i Massachusetts hade ingen levt där på mer än hundra år. Folk i trakten fruktade herrgården och dess forna invånare det talades om försvinnanden och ohyggliga nattliga ljud, häxerier och monster från stjärnorna. Egendomen var mörk och lurande, fylld av en tusenårig fasa som George snart började känna aningar av. Speciellt när han öppnade det egendomliga stentornet i skogen det urgamla stentornet bortom träsket som kallades Odjurets torn. Detta är den andra volymen i den fullständiga utgåvan av H.P. Lovecrafts samtliga noveller och romaner. En unik samling berättelser av den främste av alla skräckmästare efter Edgar Allan Poe. Slut baksidestexten. H.P. Lovecraft. Citat. Jag tror att det största barmhärtighet som finns i världen är det mänskliga medvetandets oförmåga att uppfatta hela dess innehåll. Vi lever på en fridfull ö av okunnighet mitt i oändlighetens svarta hav och det var inte meningen att vi skulle färdas långt. Vetenskaperna har hittills skadat oss föga men en dag kommer hopfogandet av separata kunskaper att öppna så skrämmande perspektiv av verkligheten att vi antingen blir galna vid avslöjandet eller flyr från det dödliga ljuset in i en mörk tidsålders frid och trygghet." Slutsitat. Detta skrev Howard Phillips Lovecraft 1928 i novellen The Call of Cthulhu och jag kan inte tänka mig en bättre sammanfattning av den genomgående tanken eller filosofin i hans berömda tsolhofs i vilken romanen Odjurets torn ingår. En annan grundtanke i tolhofs och i alla de noveller och romaner H.P. Lovecraft skrev var att, som man säger i denna roman, citat Jorden i en urtid har varit bebodd av ett annat släkte som på grund av vissa dunkla verksamheter förlorade sitt fotfäste i världen och fördrevs av inom citat de forna gudarna. Dessa andra varelser är nu fjättrade av ohyggliga insegel men de lever fortfarande utanför och gör regelbundet försök att återta sin kontroll över jorden och de underlägsna varelser som nu befolkar den, underlägsna eftersom de är slavar under naturlagar som inte påverkar de fördrivna varelserna, vilka är kända under olika namn, vanligast det gamle." Slutcitat. Dessa det gamle och andra varelser i ett universum som i grunden är fientligt till människan och i bästa fall ignorerar henne beskrivs i rader av märkliga och garanterat apokryfiska fackböcker som H.P. Lovecraft energiskt hänvisar till i sina berättelser främst den mest sagolika av dem alla som citat skrevs omkring år 730 i Damaskus av en arabisk diktare vid namn Abdul Al-Hasred som allmänt ansågs vara galen och som kallade sin bok Al-Asif fast den numera är mer känd i mer kända slutna kretsar under sin grekiska titel Necronomicon. Slutcitat. I denna av H.P. Lovecraft och hans närmaste vänner egenhändigt uppfunna samling speciallitteratur om Zolo och andra sorterade monster finns också mängder av andra böcker. Flera av dem citeras energiskt i denna roman, inte minst Necronomicon och för den sanne lovecraft vännen är det kanske en av höjdpunkterna i Odjurets torn. Emellertid är Odjurets ton naturligtvis också en betydande skräckroman med åtskilliga kvaliteter vid sidan av de minutiösa beskrivningarna av Solomyternas alla gräsligheter. Här finns allt det som gjort H.P. Lovecraft till den största skräckförfattaren efter Edgar Allan Poe. De väldiga visionerna av fasor bortom allt förstånd intensiteten i upplevelsen och skildringen. Odjurets torn blev H.P. Lovecrafts sista roman. Han avled 1937 utan att hinna avsluta den. Och Den fullbordades av hans nära vän, författaren August Durleth vilken redan hade skrivit en rad egna verk med motiv från Lovecrafts speciella universum. Jag är glad att här kunna presentera denna roman. Ett i alla avseenden märkligt verk med alla de rysliga egenskaper som hör till solosviten. Sam J. Lundvall. Första kapitlet Billingtons skog Norr om Akham höjer sig bergen mörka, vilda och skogklädda. En trakt som Eschatonic floden korsar på sin väg mot havet nästan i skogslandets kant. Resenärer i trakten söker sig sällan innanför skogarnas yttersta delar fast en knappt märkbar stig löper in i skogen och förmodligen går vidare till bergen och över dem till floden samt vidare till slättlandet. Det få övergivna hus som har motstått tidens härjningar uppvisar ett överraskande likartat förfall och trots att skogsregionen i sig visar prov på utomordentlig livskraft finns det inte mycket i regionen för övrigt som tyder på fruktbarhet. Faktum är att en resenär på huvudvägen Aylesbury Pike som utgår ifrån River Street i Arkham och går vidare i västlig och nordvästlig riktning från den gamla staden med dess brutna tegeltak mot det sällsamma ensliga häradet Dunwich bortom Dean's Corner inte kan undgå att observera vad som vid första ögonkastet tycks vara en märkligt tät ungskog men som vid närmare granskning inte är ny växtlighet utan urgamla sega träd som tycks blomstra århundraden efter det att tiden borde ha fällt dem. Arkhams folk har glömt allt om det. Det fanns legender, mörka och dystra, som gamlingar muttrade om vid brasan. En del av dem med ursprung i häxprocessernas tid. Men i likhet med så många liknande berättelser bleknade de med tiden bort tills det inte återstod mer att berätta än att skogen var Billingtons skog och att bergen var Mr Billingtons, liksom allt som fanns där inklusive det stora huset som inte syntes, men ändå fanns där djupt inne i skogen. På en vacker liten höjd sades det. Nära tornet och stencirkeln. De gamla knotiga träden lockade inte några nyfikna. Den mörka skogen väckte ingen vandrares intresse. Inte ens de horder av människor på jakt efter gamla sedvänjor, legender och husgeråd som kunde ha dragits till Billingtons gamla hus. Man undvek skogen. Resenärer skyndade förbi, hetsade av ett egendomligt obehag som inte kunde förklaras av aningar och inbildningar, vilket gjorde att de kom ordentligt hem till sitt igen antingen de kom från Arkham eller Boston eller de små byarna på Massachusetts landsbygd. Man mindes gamle Billington via gammalt folk i Arkham som varit döda sedan länge. Elijah Billington hade han hetat och han hade varit godsherre i 1800-talets början. Han hade slagit sig ner i herrgården som varit hans farfars och farfars fars före honom och som gammal hade han givit sig iväg till sina förfäders land till en plats söder om London i England. Därefter hördes inget från honom fast skatterna ordentligt betalades av en advokatbyrå vars adress i Middle Temple skänkte värdighet åt legenden om gamle Billington. Årtiondena gick med all säkerhet hade Elijah Billington gått till sina fäder liksom hans advokater Lika säkert var att Eliasson-Labon uppnådde myndig ålder och att advokaternas söner genomgick samma naturliga utveckling. För fast årtiondena gick betalades ordentligt de avgifter som krävdes av skattemyndigheterna via en bank i New York och egendomen bar fortfarande Billingtons namn trots att man kring sekelskiftet hörde sägas att den sista av etten Billington, utan tvivel Labons son, inte hade efterlämnat någon son varefter släkten hade förts vidare av hans dotter vars namn inte var känt annat än som Mrs Dewart. Men detta sladder intresserade inte Arkhams invånare och glömdes snart. För vad var en Mrs Dewart som de aldrig hade sett i jämförelse med det bleknande minnet av gamle Billington och hans ljud? Detta var vad man mindes av gamle Billington och de som speciellt mindes det var de efterkommande till några familjer med speciella förbindelser med den gamle godsägaren. Men tidens härjningar hade varit så svåra att ingen speciell berättelse hade överlevt. Det sades bara att ljud ofta hade hörts i skymningen och nattetid i de skogsklädda bergen där Billington bodde. Men det var inte klart om Elia själv hade legat bakom dem eller om de kommit från annat håll. I själva verket skulle Elia Billington varit totalt bortglömd om det inte varit för den dystra skogen och den onaturligt täta växtligheten och det dolda träskmarkerna mitt inne i skogen inte långt ifrån huset varifrån det under vårnätterna hördes ett kväkande och skrikande av grodor som inte hade sin motsvarighet på hundra kilometers håll från Arkham, och varifrån det på somrarna kom ett nästan onaturligt skimmer som under ovädersnätter darrade och dansade på de låga molnens undersida. Det ansågs allmänt att det kom från de horder av eldflugor som tillsammans med grodorna och andra kryp och kräk hade satt sig i besittning av platsen. Ljuden hade upphört i och med att Elijah Billington gav sig iväg men grodornas kväkande fortsatte och eldflugornas ljusskimmer försvagades inte. Nattskärornas sång minskades inte heller. Efter så många års frid väckte det stort intresse hos alla i trakten när det en dag i mars blev känt att den gamla herrgården skulle öppnas igen. I lokaltidningen Arkham Advertiser uppenbarade sig en kortfattad notis som meddelade att Mr. Ambrose Duart behövde hantverkarhjälp för att reparera och inreda Billingtons hus samt att arbetssökande kunde hänvända sig personligen till honom på hotell Mescatonic, vilket egentligen var ett slags studenthem på Mescatonic Universitys område. Mr Ambrose Jewett visade sig vara en höknäst man av medellängd och med eldrött hår, skarpögd och tystlåten, utomordentligt korrekt och med ett slags torr humor som gjorde ett gott intryck på det hantverkare han anställde. Innan ännu en dag hade gått var det känt i Arkham att Ambrose Jewett verkligen var ättling i rakt nedstigande led till Elijah Billington. Att han hade gjort en pilgrimsresa till detta land där hans förfäder hade levt i minst tre generationer och att han nu tänkte återvända. Han var i 50-årsåldern, solbränd, hade förlorat sin enda son i världskriget och då han inte hade några andra barn bestämt sig för att tillbringa återstoden av sitt liv i USA. Han hade kommit till Massachusetts två veckor tidigare för att titta på sin egendom. Det han fann var uppenbarligen tillfredsställande för han hade bestämt sig för att återställa den gamla herrgården till dess forna prakt. Han fann emellertid snart att han tills vidare måste avstå från vissa moderniteter som han hade tänkt sig, exempelvis elektricitet för den närmaste huvudledningen löpte närmare en mil från huset och det fanns vissa praktiska svårigheter med att dra en ledning upp till huset. Emellertid kunde hans övriga planer genomföras utan dröjsmål och hela den våren gick arbetet framåt, huset restaurerades, en väg drogs fram till det och vidare bortom det, till skogens bortre ände och på sommaren tog mr Ambrose Duart formellt egendomen i besittning. Han lämnade sin bostad i Arkham och arbetarna fick ett generöst bonus innan de återvände hem, fyllda av förundran över inredningen i gamle Billingtons hus och dess likhet med Craigie House i Cambridge där poeten Longfellow länge hade levt. De berättade om den gamla fina trappan med dess imponerande sniderier och om arbetsrummet som var två våningar högt och på en vägg hade ett stort fönster av mångfärgat glas som vette mot väster om biblioteket som under alla dessa år inte hade vidrörts av en mänsklig hand och om de olika inredningsdetaljerna som Mr. Jewart hade sagt var av stort värde för den som delade hans glädje över gamla ting. Snart pratades det om det ena och det andra och folk började leta efter minnen av gamle Billington som, sades det, varit lik sin sentida ättling till utseendet. I samband med detta återkom från landsbygden runt Dunwich återigen historien om juden som gamle Billington hade givit upphov till och diverse berättelser av mer skrämmande slag började spridas fast ingen kunde peka ut varifrån de kommit förutom att det uppenbarligen härrörde från den del av Dunwich-trakten där familjerna Waterley och Bishop och resterna av de familjer som en gång lytt under herrgården levde i varierande grad av fattigdom och förfall. För även familjerna Waterley och Bishop hade levt i generationer i denna del av Massachusetts och var jämngamla inte bara med gamle Billington utan också med den allra första Billington, han som hade låtit bygga herrgården med rosettfönstret som de kallade det, fast det inte var ett sådant och det förmodades att deras berättelser hade förts vidare hos dem från en generation till nästa samt att dessa berättelser bar på korn av sanning även om de kanske inte var korrekta i alla detaljer. Detta ledde till ett förnyat intresse för Billingtons skog och Mr. Dewart. Ambrose Dewart var dock lyckligt omedveten om de spekulationer och skvaller som hans överraskande uppdykande hade väckt. Han var tillbakadragen av naturen och njöt av den ensamhet som han nu befann sig i. Först och främst ville han underrätta sig så noga som möjligt om vad egendomen hade att erbjuda. Och han ägnade sig energiskt åt detta även om han uppriktigt sagt knappast visste var han skulle börja. Hans mor hade inte berättat någonting för honom om egendomen förutom att familjen ägde en egendom i stadsförbundet Massachusetts vilken det vore klokt att inte sälja, utan alltid behålla i familjen. Detta var så viktigt att om något skulle hända honom eller hans son skulle egendomen gå vidare till hans kusin, Stephen Bates i Boston som han aldrig hade träffat. Det enda han fått var i själva verket en förbryllande uppsättning instruktioner vilka uppenbarligen hade utformats av den lelaja Billington som lämnat egendomen för att flytta till England. En samling direktiv som Ambrose Stewart inte kunde förstå sig på kanske för att han än så länge visste för lite om egendomen. Han tillhölls emellertid att citat, ”inte förorsaka att vattnet upphör flyta runt ön” att inte skada tornet eller besvärja stenarna, att inte öppna den dörr som leder till sällsamma tider och platser eller att röra vid fönstret för att söka förändra det. Beslut, Dessa instruktioner sade inte Joart något men de fascinerade honom och när han läst dem kunde han inte få dem ur tankarna. De återkom ständigt och malde i hans hjärna liten besvärjelse som tvingade honom att i alla vinklar och vrår i huset och i skogen och uppe bland bergen och i träskområdet så han med tiden fann att herrgården inte var den enda byggnaden på egendomen. Där fanns också ett mycket gammalt stentorn på vad som en gång tycktes ha varit en liten ö mitt i ett vattendrag som en gång brusat ner från bergen som en liten biflod till Miskartanikfloden. Nu hade fåran torkat ut och fylldes med vatten bara under vårmånaderna. Han upptäckte detta en eftermiddag i augusti och blev omedelbart övertygad om att det var detta torn hans förfader syftat på. Han undersökte det därför mycket omsorgsfullt och fann att det var ett cylindriskt torn med konformat tak totalt ungefär 4 meter i diameter och 7 meter högt. Man kom in i det genom en stor valvöppning och uppe på taket skymtade en ljusare fläck som tydde på en igenmurad öppning. Joart, som inte var helt okunnig i arkitektur blev mycket intresserad av detta byggnadsverk för det krävdes inga djupa kunskaper för att konstatera att stenarna i dess murar verkligen var mycket gamla. Kanske betydligt äldre än herrgårdsbyggnaden. Han hade med sig ett litet förstoringsglas som han använt för att granska vissa mycket gamla latinska tester i biblioteket och med dess hjälp undersökte han nu stenarna och fann att de hade huggits till med en märklig och obekant teknik samt att de var teckna med geometriska tecken liknande dem som ristats in i de stenar som används för att mura igen valvöppningen. Mycket fascinerande var också tornets grundmur vilken var utomordentligt tjock och tycktes gå mycket djupt ner under markytan. Men detta, ansåg Dewart, kunde bero på att markytan låg högre nu än när Elia Billington sist såg tornet. Hade Elia låtit bygga det? Det tycktes åtminstone delvis vara äldre än så och vems händer hade då uppfört det? Problemet fascinerade George och eftersom han redan hade observerat mängder av gamla handlingar bland böckerna i sin förfaders bibliotek vågar han hoppas att det skulle finnas några informationer om tornet där. För att gå igenom dem återvände han slutligen till huset men inte förrän han hade ställt sig på lite håll och betraktat tornet. Han såg nu för första gången att det stod mitt i vad som en gång måste ha varit en cirkel av stenar som han till sin förtjusning fann hade många likheter med de druidiska lämningarna i Stonehenge. Vatten hade en gång uppenbarligen runnit på båda sidor om ön och uppenbarligen i stor mängd för erosionsmärkena hade ännu inte nötts bort trots den täta undervegetationen och de oundvikliga härjningarna av oräkneliga regn och vindar vilka inte höll sig ifrån platsen lika samvetsgrant som de vidskepliga människorna i trakten. Duart återvände långsamt till huset det var skymning när han kom dit delvis för att han måste gå runt träskområdet som låg mellan tornet och den höjd där huset låg. Han lagade kvällsmat och när han åt begrundade han hur han skulle genomföra den undersökning som han nu bestämt sig för. De handlingar som fanns kvar i biblioteket var till större delen mycket gamla. En del av dem kunde inte läsas alls de skulle falla sönder om man tog i dem. Lyckligtvis var en del skrivna på pergament som man kunde ta i dem utan att frukta skador och där fanns också en liten bok i skinnband märkt Laban B med barnslig handstil. Förmodligen var det sonen till Elia som hade begivit sig till England för mer än ett sekel sedan. Efter att ha funderat en del bestämde George för att börja med pojkens dagbok. För det var vad den visade sig vara. Han läste den i skenet från en lykta eftersom problemet med elektriciteten hade uppslukats i ett byråkratiskt träsk i något avlägset hörn av delstaten varifrån det utlovades att en lösning med tiden skulle uppenbara sig. Lyktskenet skänkte tillsammans med det gula skimret från eldstaden för han hade tänt en brasa eftersom kvällen var lite kylig. Biblioteket, en behagligt intim stämning och Joart var snart försjunken i det förflutna som steg upp mot honom ur skriften på de gulnare sidorna. Pojken Leiben, som Joart räknade ut var hans morfars far var uppenbarligen ett brådmoget barn för i dagbokens början angavs hans ålder som nio år och när George tittade i slutet fann han att pojken blivit elva. och han hade tydligen öga för detaljer eftersom anteckningarna inte bara gällde det som hände i hemmet. Det stod snart klart att pojken var moderlös och att hans enda sällskap var en indian av Naranganset-stammen som var i tjänst hos Elijah Billington. Hans namn skrevs omväxlande som Quamas och Kwamis. Pojken var tydligen osäker på vilket det var och var uppenbarligen närmare Elias ålder än pojkens. För den respekt som tydligt framgick av Leibens anteckningar kunde inte gälla en person i hans egen ålder. Dagboken börjar med en genomgång av pojkens dagliga sysslor men när det väl hade gjorts nämnde han dem inte mer annat än som något avklarat. Istället ägnade han anteckningarna åt vad han gjort under de få timmar han var helt fri och kunde springa omkring i huset eller i skogen om man hade indianen med sig fast han nämnde att han inte fick gå allt för långt från huset. Indianen var tydligen antingen mycket tyst och korthuggen eller mycket talför när det gällde att berätta sin stams legender för pojken. Denne var glad för indianens sällskap oberoende av sinnesstämningen och ibland noterade han i dagboken lite av det han hört av den äldre mannen vilken, framgick det av dagboken, också utförde en del arbete åt Elaja efter den timme då kvällsvard ätits. Ungefär mitt i dagboken kom ett avbrott. Flera sidor hade rivits ut och inte ersatts så det fanns en period som inte täcktes av Leibens anteckningar. Omedelbart därefter kom en notering under datot 17 mars, utan årtal som Dewart läste med växande intresse eftersom det saknade föregående sidorna förstärkte kraften i det som följde. Citat. Idag efter den sista studietimmen gick vi ut i snö och Kwamis gick runt träsket samt lät mig vänta på en kullfallen trädstam vilket jag inte tyckte mycket om och sålunda menade jag att det vore lika gott om inte bättre att jag följde honom. Så jag följde hans spår i den nyfallna snön och fann honom återigen där far har förbjudit oss att gå på stranden till bäcken mittemot platsen där tornet står. Han stod på knä med armarna höjda och han talade med hög röst på ett språk som jag inte förstod då jag fått lära mig för lite av det. Men det lät som Naleito eller Narlotep. Jag skulle just ropa till honom då han såg mig och genast reste sig och kom till mig och tog min hand och förde mig från platsen. Varvid jag frågade om han bad eller vad han gjort och varför han inte bad i kapellet som byggts av de vita som missionerade bland hans folk. Men han svarade inte annat än för att säga mig att jag inte fick säga far vad vi hade varit eftersom han, Kwamis, annars kunde straffas för att han gått till den platsen trots att han förbjudits göra det. Men platsen är naken och är svåråtkomlig på grund av vattnet och otrevlig och jag går inte gärna dit vad det än kan vara som lockar kamis dit trots att far förbjudit det. De följande två dagarna fanns bara vardagliga anteckningar sedan kom en försiktigt formulerad mening som antydde att Alia hade upptäckt indianens lynansbrott och straffat honom men pojken beskrev inte hur. Efter sju följande dagboksanteckningar kom ännu en notering om den förbjudna platsen. Denna gång hade pojken och indianen överraskats av ett snöoväder och gått vilse. De gick mållöst omkring i det mycket täta snöfallet och kom slutligen citat, till en plats som var mig okänd. Men Kwamis ropade högt och sökte fösa mig undan. Och jag såg att vi kommit till bäcken som rinner runt stenön och tornet men denna gång hade vi kommit dit från bortre sidan. Hur vi kommit dit kan jag inte säga för vi hade gått i motsatt riktning österut för att gå mot Miscatonicfloden. Fast kanske var det snöstormen som lockat oss så vilse. Kwamis stora broska och fruktan förmådde mig att än en gång fråga vad som skrämde honom. Men han sa det endast som förut att min far ville det inte. Han vill alltså inte att jag ska vara här fast jag får gå vart jag vill på resten av egendomen. Jag får till och med gå till Arkham fast jag inte får gå till Dunwich eller Insmoth och jag får inte besöka den indianby som ligger i bergen bortom Dunwich." Slutsitat. Därefter förekom inga fler kommentarer om tornet. Istället förekom andra märkliga textstycken. Tre dagar efter den plötsliga snöstormen noterade pojken ett plötsligt töväder som befriade markerna från snö. Och den natten, skrev han följande morgon, väcktes jag ur sömnen av märkliga ljud i bergen, som av höga rop. Och jag steg upp och gick först till östra fönstret där jag inte såg något och sedan till det östra där jag inte såg något och sedan till det södra där jag inte heller såg något Varefter jag samlade mitt mod och smög ifrån min dörr och knackade på fars dörr, men han svarade inte och då jag trodde att han inte hört mig öppnade jag dörren och gick in i rummet där jag gick rakt fram till sängen och fann att han inte låg där och inget tydde på att han alls sovit i den. Och när jag råkade se ut genom fönstret mot väster i hans rum märkte jag ett slags blått eller grönt skimmer ovanför träden vid dalgången västerut. Och det fick mig att undra, för det var därifrån ljuden jag hörde tycktes komma och fortfarande kom. Som ett slags höga skrik, men inte med mänskliga röster eller ens som något djur jag känner till och när jag stod förstenad av skräck och undran vid det halvöppna fönstret var det som om andra röster liknande dessa kom från fjärran åt Dunwich eller Innsmouth till och hängde i luften som väldiga ekon högt i himlen. Efter en liten stund tystnade de och ljusskimret försvann också och jag gick in till mig och lade mig. Men när Koumiss kom i morse frågade jag honom vad som hade ställt till mig så mycket oväsen på natten. Han sa att jag hade drömt och att han inte visste vad jag pratade om och att jag inte fick säga något om det till honom och sköta mig själv. Så jag berättade inte vad jag hade sett för han verkade mycket orolig som om han fruktade att far skulle höra mig. Jag tänkte berätta om min oro för far men jag förstod av det Kwamis sa att far var i huset och fortfarande sov i sitt rum så jag sa inte mer utan låtsades glömma vad jag sett och hört som Kwamis sagt till mig att göra vilket gjorde Kwamis lättare till sinnes. Drygt två veckor därefter beskrev Leibens dagbok bara vardagliga händelser som hans studier och de böcker han läste. Sedan kom återigen en kortfattad och gåtfull anteckning. Citat, Ljuden tycks komma västerifrån med stor envetenhet men det besvaras från ostnordost. Det är från Dunwich eller trakten runt Dunwich. Slutsitat. Ytterligare fyra dagar senare skrev pojken att han knappt hade lagt sig innan han steg upp för att se på nymånen och lade märke till sin far utanför huset. Citat. Han var i sällskap med Kwamis och båda bar på något men jag kunde inte se vad det var. Efter en liten stund försvann de österut runt huset och jag gick till fars rum för att se efter dem men kunde inte hitta dem fast jag hörde fars röst i skogen. Slutsitat. Senare den natten väcktes han igen av starka ljud som förut och jag låg och lyssnade på dem och tyckte att de ibland höjdes som i något slags mässande och ibland i förfärliga skrik som det inte var gott att höra. Liknande noteringar förekom en tid efter detta och sålunda gick nästan ett år. Den näst sista anteckningen var mycket förbryllande. Hela natten hade pojken hört de starka ljuden uppe i bergen och det föreföll honom som om hela världen måste höra dessa röster som höjdes i det lurande mörkret. Och på morgonen, citat, när jag inte såg Kwamis frågade jag efter honom och fick veta att Kwamis hade lämnat oss och att han inte skulle komma tillbaka och att dessutom vi skulle resa före kvällen och ta med oss mycket lite bagage och jag blev tillsagd att göra mig redo. Far verkade förfärligt ivrig att komma iväg fast han inte sa vart vi skulle resa. Men jag antog att det skulle bli till Arkham eller kanske Boston eller Concord, Men jag frågade inte utan skyndade mig att lyda. Jag visste inte vad jag borde ta med mig men försökte välja sådant som jag skulle behöva för en resa som rena kläder och så vidare. Jag var mycket förbryllad av fars bråska och hans oro för tiden, för han hade satt sig i sinnet att lämna huset på eftermiddagen och han sa att han hade en hel del att göra innan vi kunde resa. Ändå tog han sig flera gånger tid att fråga mig om jag var färdig, om jag hade packat färdigt och så vidare." Slutsitat. Den sista anteckningen i boken, vilken kom några sidor före slutet, hade gjorts samma eftermiddag. Far säger att vi ska resa till England. Vi ska korsa Oceanen och besöka släktingar i det landet. Det är nu eftermiddag och far är nästan färdig. Han tillade nästan trotsigt. Denna dagbok tillhör Laban Billington, son till Elijah och Lavinia Billington elva år denna dag. Duart slog igen boken med viss förvirring men också med djupt intresse. Pojkens ord dolde en gåta som pojken tyvärr inte vetat tillräckligt mycket om för att kunna ge Duart någon ledtråd. I den kortfattade skildringen fanns emellertid en förklaring till varför huset hade lämnats med alla böcker och handlingar. Elias brådstörtade avresa hade inte tillåtit några förberedelser inför den långa bortovaron. Ingenting tydde på att Elias tänkt stanna borta. Men han måste varit medveten om att det kunde bli så trots att han tog så lite med sig. Joart tog upp dagboken igen och bläddrade hastigt igenom den. Läste om avsnitt här och var och stötte på en kryptisk anteckning som hade undgått honom tidigare eftersom den låg dold i en lång beskrivning av ett besök som pojken gjort i Akam tillsammans med indianen Kwamis. Citat, ”Det förvånade mig mycket att vi överallt möttes med den största respekt och fruktan. I butikerna var folk mer vördnadsfulla än jag kunnat föreställa mig och inte heller bemöttes Kwamis med det förakt man ofta visar indianer i städerna. Ett par gånger hörde jag damer viska till varandra och uppfattade namnet Billington uttalas på ett sätt som fick mig att frukta att det inte var ett kärt namn eftersom dessa damer sade det med sådant ogillande och en avsky som inte gick att ta miste på åtminstone inte av mig fast det kan vara så som Quamis sa på hemvägen att jag är offer för min inbildning och min egen fruktan. Gamle Billington var alltså fruktad eller ogillad och samma sak gällde en var som hade förbindelse med honom. Denna nya upptäckt gjorde George mycket ivrig. Hans sökande var ljuvligt olikt hans tidigare släktforskning. Här fanns ett mysterium. Här fanns något djupt ogenomträngligt, något utöver det vanliga och George blev stimulerad av jaktens tjusning. Han övergick till de olika handlingarna och dokumenten men blev snabbt besviken för de flesta tycktes gälla byggnadsmaterial och betalning av sådant och i några fall fakturor för böcker som Elijah Billington köpt av antikvariat i London, Paris, Prag och Rom. Han hade nästan givit upp hoppet när han råkade hitta ett dokument skrivet med darrande handstil. Bara delvis läsligt och med den fascinerande rubriken om ondskefullt häxeri utövat i New England av demoner i omänsklig skepnad. Det tycktes ha kopierats efter en text som inte fanns tillgänglig och det stod klart att hela originaltexten inte hade skrivits av. Dessutom var hela den avskrivna texten inte längre läslig. Men dokumentet som sådant kunde läsas och George dechiffrerade det med visst besvär. Han läste det långsamt och fascinerades så mycket av innehållet att han hämtade papper och penna och mödosamt skrev av det. Det tycktes börja mitt i den ursprungliga texten. Citat. Men icke att allt för mycket tala om så förfärliga ting önskar jag endast detta tillägga vad som allmänt säges har skett i New Danich för 50 år sedan då Mr Bradford var guvernör. så Sålunda säges att en Richard Billington som till dels lockats av onda böcker och till dels av en gammal trollkar bland de indiska vildarna så avföll från goda kristne vanor att han icke endast sade sig äga köttets odödlighet utan även i skogen satte upp en stor ring av stenar där han bad böner till djävulen, den stora draken, dägern och sjöng vissa magiska riter som är en vederstyggelse för skriften. Då detta fördes inför magistraten förnekade han all svartkonst men kort därefter visade han stor fruktan för något ting han nattetid kallat ner från himlen. Detta året skedde sju dråp i skogarna nära Richard Billingtons stenar. Och dessa dräpta vore de och halvsmälta på ett sätt som stred mot all anständighet. Då det talades om rättegång lämnade Billington platsen och intet mer hördes därefter av honom. Två månader efter detta hördes nattetid en hop och Wampanug, vildar tjuta i skogen och det tycktes som det välte ringen av stenar och även mycket annat. Ty hövding, Miska Makers, samma trollkar av vilken Billington lärt en del av sin svartkonst, kom snart därefter till staden och berättade mycket sällsamt för mr Bradford, nämligen att Billington hade gjort mer ont än som kan rättas till, samt att han utan tvivel slukats av det han kallat ner från himlen, ett sätt fanns att återsända det ting han hade kallat till sig så trollkaren hade infångat och fängslat det där ringen av stenar funnits. De hade grävt tre alnar djupt och två brett och i fjättrat demonen med trolldom som de kände och övertäckt det med” citat. Här följde en oläslig rad försedda med vad det kallade det gamles tecken. Härpå gjorde det citat, återigen några oläsliga ord, grävt ur hålet. Den gamle vilden sade att denna platsen på inga villkor får av utomstående alkas så icke demonen kommer lös så som den måste göra om den flata stenen med det gamles tecken rubbas. Då Miska Makers tillfrågades hurudan demonen såg ut täckte han ansiktet så endast ögonen blickade ut och lämnade en ytterst märklig och motsägelsefull beskrivning i det han sade att den ibland var liten och massiv, likt en padda, stor som många vildsvin men ibland stor och diffus utan form dock med ansikte ur vilket många ormar växte. Den hade namnet Osardegoa vilket betydde ”Sardogoas barn, men hålls för att vara en förskräckande ande, vilket man fordom sagt kom från stjärnorna och en gång dyrkades i länder norrut. Stammarna Wampanoag och Nancet och näriganset visste att locka ner den från himlen och gjorde så icke på grund av dess ondska. De visste också att fånga och fängsla den dock kunde de icke återsända den dit varifrån den kommit. Det sades att den gamla stammen, Leima, som dvaldes under stora björn och dräptes för sin ondska visste att handskas med den på alla sätt. Många påstår sig äga kunskap om dessa och liknande hemligheter men ingen i dessa trakter kunde ge bevis på att de verkligen ägade detta vetande. Det sades av vissa att Osaregova ofta återvände till himlen av egen kraft men att han inte kunde återvända utan att kallas. Detta berättade den gamle trollkaren Miss Misquamakers för Mr Bradford. Och därefter har en stor kulle i skogen nära dammen sydväst om New Dunwich lämnats i fred. De höga stenarna är borta, men kullen finns kvar och intet gräs växer på den. Kunniga personer betvivla att denne onde Billington blev uppäten så som vildarna tro, av det ting han kallat ner från himlen, icke minst då det sägs att han sedan dess sätts på olika platser. Trollkaren Misquah Makers, sa att han icke betvivlade att Billington blivit tagen. Han sa det icke att Billington blivit uppäten av så som andra av vildarna tro, men han menade att Billington icke längre är i denna världen. Pris ut. Gud.” Slutsitat. Denna märkliga text följdes av en anteckning, uppenbarligen skriven i all hast. Se, pastor Ward Phillips. Undrig. George gissade att det var en hänvisning till en bok i biblioteket och tog med sig lyktan till bokhyllorna där han började gå igenom boktitlarna. De var av det mest olika slag och flertalet var helt obekanta för honom. Där fanns Lulies, Ars, Magna, et Ultima, Floods. Slavis Alchimie, liber ivonis. Albertus Magnus, Artefos, vishetens nyckel. Greve Dalets Kult de Gull Ludwig Prince, de Vermis mystenis. Och många andra böcker, gulnade och uttorkade av ålder. Behandlande filosofi, magi, demonologi, kabbalistik, matematik och liknande däribland flera uppsättningar verk av Paracelsus och Hermes Trismegistus vilka bar spår av energisk användning. Fascinationen av dessa titlar och beslutsamheten att inte plocka ut böckerna en efter en och undersöka dem gjorde att det dröjde innan Dewart hittade den bok han sökte. Men till slut kom han till den längst in i hörnet på en hylla långt från den plats där han hade suttit. Den hette Undergörare i New Englands Kanan, av professor Ward Phillips, presenterad på titelsidan som pastor i Arkhams andra kyrka i Massachusetts Bay. Boken var uppenbarligen ett omtryck av en tidigare bok, för den var daterad Boston 1801. Det var en ganska omfångsrik volym och George gissade att pastor Philips i likhet med många andra andens män hade varit oförmögen att avhålla sig från att predika när han utvecklade sina teser. Det fanns inga bokmärken i den och eftersom det började närma sig midnatt såg George inte fram i någon entusiasm mot att sida för sida bläddra igenom en bok tryckt på ett ålderdomligt språk och med en svunnen tidstypografiska egenheter. Istället utgick han från att Elia Billington, om han hade läst mycket i boken, mycket väl kunde ha knäckt ryggen på det ställen där han brukade öppna den. Han återvände därför till bordet med boken och lyktan placerade boken med den nötta skinnryggen mot bordskivan och lät den falla upp av sig själv, vilket den gjorde på en plats ungefär två tredjedelar från början. Texten var tryckt i ett slags härmning av frakturstil och även om den var lite främmande för en modern läsare var den inte på långa vägar så svårläst som det dokument Joar nyss hade tagit sig igenom. Dessutom utmärkte en anteckning på sidan Jämfört text om Richard Billington. Det önskade stycket på ett sätt som inte lämnade utrymme för missförstånd. Det var inte långt, om än lite episodiskt eftersom det inte föregicks av något som hade med saken att göra eller följdes av något sådant. Pastor Ward Phillips övergick omedelbart till en kort föreläsning om Citat det onda i umgänge med demoner spiritus familiari och slikt. Slutsitat. Det markerade stycket var däremot mycket märkligt. Citat. Men vad rör allmänligt förfall har inte ett mer förfärande framkommit än det som fötts av husfru Doughten enka efter John Dalton i Duxbury i gamla kolonierna då hon kom ur skogen nära Kyndelsmäss 1787. Hon sade, och hennes goda grannar bekräftade, att hon fötte, och svor på att hon icke visste på vad sätt det skett. Ty det var varken djur eller människa men likt en monstruös fladdermus med människoanlete. Det sa det inte, utan såg ondskefullt på allt och alla. Vissa svor på att det hade en onaturlig likhet med ansiktet till en sedan länge död människa, en viss Richard Billingham, eller Bollingen, vilken man vet försvunnit helt och hållet efter samröre med demoner i häradet New Dunwich. Den förfärliga djurmänniskan undersöktes av rättsbetjänter samt brändes därefter på befallning av sheriffen den 5 juni i Herrens år 1788.” George läste stycket flera gånger. Det innehöll flera antydningar, fast alla var obestämda. Under andra förhållanden kunde man ha missat dessa antydningar, men när man läste det omedelbart efter vad Delia hade kallat ”text om Richard Billington” pekade förekomsten av namnet Richard Billingham eller Bollingham definitivt på Richard Billington. Emellertid förmådde Duart inte komma på någon förklaring till gåtan, hur han än ansträngde sin fantasi, han förmodar att det kunde vara pastor War Phillips antydan att en viss Richard Bellingham, om nu denne var identisk med Richard Billington, inte hade dödats, slukats av det han kallat ner från himlen, som den vidskepliga lokalbefolkningen trodde, utan tagit sin trolldom med sig in i de djupa skogarna vid Duxbury, där han med tiden givit upphov till det monster som pastorn beskrivit. Å andra sidan hade fru Doughten fött sin bortbyting knappt ett sekel efter de ökända häxprocesserna och man kunde förmoda att den tidens vidskepliga föreställningar ännu dröjde kvar hos befolkningen, både präster och bönder, kring Duxbury och New Donage, vilket måste vara detsamma som Dunwich och alltså i trakten. Ytterligare stimulerad av dessa upptäckter gick Jörg till sängs där han försönk i en sömn som stördes av egendomliga drömmar om sällsamma varelser, ormlika och fladdermuslika, som fyllde hans nattliga timmar så som han anat att de skulle göra. Ändå sov han gott, frånsett en timme på natten då han vaknade och låg en stund i den fasta övertygelsen att han betraktades ovanifrån en tanke som han utan svårighet sköt ifrån sig och sedan somnade igen. Nästa morgon vaknade Ambrose Stuart mycket uppiggad och bestämde sig för att ta reda på vad han kunde om sin förfader Elia via andra källor än sitt eget bibliotek. Han körde in till Arkham, en småstad som man inte kunde låta bli att jämföra med motsvarande gamla städer och byar i England. Han gladdes åt det gamla brutna taken, dörrarna med dess ålderdomliga ovanfönster och de smala gränderna längs Miskatonikfloden, som från undangömda sidogator ledde in till glömda gårdar. Han inledde sitt sökande på Miskatonic University's bibliotek, där han beställde fram de ömt vårdade volymerna med dagstidningarna Arkham Advertiser och Arkham Gazette från föregående århundrade. Morgonen var ljus och klar och George hade gott om tid. Han var i många avseenden en typisk hobbyforskare. Han gav sig in i varje forskningsprojekt med stor energi men genomförde dem sällan. Han slog sig ner vid ett eget bord i ett väl upplyst hörn och började utan bråska gå igenom tidningarna från sin morfars farstid, tid vilka var fyllda av fascinerande material och flera gånger lockade honom bort från det egentliga ärendet. Han gick igenom flera månaders tidningar innan han hittade sin förfaders namn och då var det av en ren händelse för han hade letat i nyhetsspalterna men hittade det istället under en insändare som var korthuggen och ganska ohövlig. Citat. Herr redaktör. Jag har observerat en anmälan i er tidning av en viss Jan Droven, av en bok av pastor Ward Phillips från Arkham vilken nämner sagda bok i berömmande ordalag. Jag inser att det är sedvanligt att ösa vackra ord över andens män men mr John Druven kunde ha gjort pastor Ward Phillips en större tjänst genom att nämna att det finns ting som det är klokast att låta vara i fred och inte nämna högt med största högaktning Elijah Billington. Dewart letade genast efter ett genmäle och hittade det i tidningen en vecka senare. Citat. Herr redaktör. var det bekant att protestanten Elijah Billington vet vad han talar om? Han har läst boken och jag står i tacksamhetsskuld till honom i dubbelt motto. Er ödmjuka tjänare. I Guds namn, pastor Ward Phillips. Slut citat. Det kom inte fler inlägg från Elia, fast George omsorgsfullt gick igenom tidningarna flera veckor därefter på jakt efter insändare. Därefter nämndes inte namnet Billington på ganska länge och inte förrän efter flera timmar och flera årgångar av de båda tidningarna uppenbarade sig namnet återigen inför Georges ögon. Denna gång var det bara en liten nyhetsnotis. Citat. Sheriffen har överlämnat krav till Elijah Billington i dennes hem invid Aylesbury Pike att vid hot om laga vite upphöra med den verksamhet han ägnar sig åt nattetid samt att speciellt minska därmed sammanhängande oväsen. Elijah Billington har överlämnat en hemställan till häradsrätten att behandlas under det sammanträde i Arkham nästa månad. Därefter hände inget förrän Elijah Billington inställde sig inför domstolen. Citat. Den åtalade Elijah Billington hävdade att han icke ägnade sig åt någon verksamhet nattetid, att han inte gjorde oväsen eller medverkade till att oväsen uppstod, att han lydde samhällets lagar och utmanade en var att bevisa annat. Han framställde sig som ett offer för vidskepliga personer vilka försökte besvära honom och inte kunde förstå att han levt ensam sedan hans djupt sörjda hustrus bortgång för sju år sedan. Han tillät inte att hans tjänare, indianen Kwamis, inkallades som vittne. Han krävde flera gånger att den person som framfört klagomål mot honom skulle ställas inför honom men detta var en uppmaning som käranden var ovillig att efterkomma och då ingen steg fram frikändes, sagde Elijah Bellington, och medgavs att icke fästa vidare avseende vid den stämning som lämnats honom av sheriffen. Slutsitat. Det stod klart att det ljud som pojken Laban nämnt i sin dagbok inte var några fantasiforster. Denna notis antydde emellertid återigen att det som anmält Elijah Bellington inte vågade stå inför honom. Här fanns något mer än bråkstakens vanliga ovilja att se sitt offer i ögonen. Om pojken hade hört ljuden och käranden också måste även andra ha hört dem. Ändå ville ingen medge det. Man ville inte ens medge att man hört ljud utan att förbinda dem med Elijah Billington. Uppenbarligen hyste folk något som liknade fruktan för Billington han var själv en kraftfull och orädd man som inte tvekade att gå till angrepp speciellt inte för att försvara sig. George kunde inte finna något fel i det men det tätnande mysteriet intresserade honom mer. Han anade att frågan om ljuden skulle tas upp mer snarare än mindre och där hade han rätt. Knappt en månad senare publicerade Arkham Gazette ett ilsket brev från en viss John Droven förmodligen samma herre som hade anmält pastor Ward Phillips bok och som utan tvivel kunde ha tagit tillräckligt illa upp av Elijah Billingtons kritik av hans anmälan för att själv intressera sig för Billingtons problem med sheriffen. Citat. Herr redaktör. Då jag hade orsakat promenera väst och nordväst om Arkham idag för en vecka sedan överraskades jag av mörkrets inbrott i närheten av Aylesbury Pike i den trakt som kallas Billingtons skog och när jag försökte hitta därifrån blev jag kort efter mörkrets inbrott medveten om ett förfärande oväsen av en art som jag var oförmögen att förklara och som tycktes komma i riktning från träskområdet bakom Elijah Billingtons hus. Jag lyssnade en stund på ovan nämnda oväsen och blev ytterst beklämd av det Ty mer än en gång tycktes det ha en påtaglig likhet med skrik från någon plågad eller lidande varelse. Och om jag vetat i vilken riktning jag skulle söka dess upphov skulle jag ha begivit mig ditåt. Så starkt grep mig dessa uttryck för plåga. Ljuden fortsatte under en tid av en halvtimme eller mer. Därefter upphörde det och jag lämnade platsen. Er rödmjuke tjänare John Drouin. Slutsitat. Stuart förväntade sig att detta skulle locka hans förfader till ett rasande genmäle, men veckorna gick utan att något publicerades i tidningarna. Något slags opposition mot Billington tycktes växa fram, för då Billington förblev tyst framträdde pastor Ward Phillips i tidningarna med ett öppet brev, där han erbjöd sig att leda en undersökningskommission för att utreda vad som förorsakar ljuden och sätta stopp för det. Detta var menat att locka Billington till handling och det lyckades. Han ignorerade både pastorn och anmälaren i sitt svar som fick formen av ett offentligt meddelande. Citat. Varje person som befinns göra intrång på den privata egendom som kallas Billingtons skog eller varje närliggande fält eller ängsmark tillhörande sagda Billingtons skog kommer att gripas och hållas i förvar intill dess att rättegång kan ske. Elijah Billington har denna dag inställt sig inför domstolen och meddelat att hans egendom har utmärkts med av rätten godkända förbudsskyltar mot olaga intrång, jakt och samtliga andra intrång utan vederbörligt tillstånd." Slutsitat. Detta ledde till ett omedelbart svar från pastor Ward Phillips som skrev att citat, det tycks som om vår värderade granne Elijah Billington ogärna ser att orsaken till ljuden undersöks samt att han önskar att behålla den för sig själv. Han avslutade sitt eleganta inlägg med att gå rakt på sak och fråga Elijah Billington varför han inte inom citat, vågade låta ljuden undersökas eller avbrytas. Elijah lät sig inte tystas så lätt. Han svarade att han inte tänkte låta sig hunsas av vem som helst. Han hade ingen anledning att tro att den självutnämnde inom citat, pastor Ward Phillips eller hans skyddsling John Droven, på något sätt var kvalificerade att utföra en sådan undersökning och han angrep sedan det som påstod sig ha hört ljud. Citat. Vad gäller dessa personer måste man fråga sig vad de gjorde ute vid denna tid på dygnet, då anständiga människor ligger till sängs eller åtminstone befinner sig inom sina egna väggar och inte stryker omkring ute i skydda mörkret, gud allena vet efter vilka nöjen eller sysselsättningar. De har inga bevis för att de har hört några ljud. Sagesmannen Droven hävdar högljutt att han hört ljud, men han nämner inte någon person i sitt sällskap. För knappt hundra år sedan fanns personer som tyckte sig höra röster och anklagade oskyldiga män och kvinnor vilka sedan avrättades på det mest ohyggliga sätt som häxor och trollkarlar. Deras bevis var lika obefintliga. Är sagesmannen tillräckligt kunnig i landsbygdens naturliga ljud för att kunna skilja mellan vad han kallar skrik från någon plågad eller lidande varelse och en tjurs bölande eller en ko som råmar när hon letar efter en försvunnen kalv eller andra ljud av liknande art. Det vore bättre att han och andra av hans sort håller tand för tunga och inte låter sig luras av sina öron eller se på sådant som Gud inte menat skall ses." Slutsitat. Detta var sannolikt ett tvetydigt brev. Billington hade inte tidigare åkallat Gud som vittne och även om brevet i vissa avseenden var skickligt formulerat visade det spår av att ha skrivits i hast och utan eftertanke. Kort sagt, Billington hade blottat sig för ett angrepp och han måste förvänta sig att bli angripen vilket han genast blev av både pastor Ward Phillips och John Droven. Pastorn skrev, nästan lika bryskt som Billington i dennes första brev, att han var Citat, ”Synnerligen till freds och jag tackar Gud för att jag nu kunnat observera att Mr Billington inser att det finns ting som Gud icke önskar att människan ska se och min förhoppning är endast att sagte Billington inte själv har sett på dem.” Slut, citat. John Droven var emellertid mer vass mot Elias. citat jag var sannoliken inte medveten om att vår granne Billington höll tjurar och kor och kalvar vilkas ljud sagesmannen är väl bekant med då han växte upp i deras närhet. Sagesmannen säger vidare att han icke hört ljud från tjur eller ko eller kalv i närheten av Billingtons skog ej heller från get eller får eller åsna vilka alla är djur bekanta för mig och där hördes ljud, detta kan icke förnekas för jag hörde dem, liksom även andra.” Slutsitat. Och så vidare i liknande tongångar. Man kunde ha förväntat sig att Billington skulle komma med något slags genmäle, men det gjorde han inte. Inga vidare inlägg från honom publicerades. Men tre månader senare tog Arkham Gazette in en notis från den bitske druven som meddelade att han fått en inbjudan att undersöka Billingtons skog när det passade honom, antingen ensam eller i sällskap med andra. Billington begärde endast att han i förväg informerades om besöket så att han kunde se till att ingen greps för olaga intrång. Droven lät förstå att han vid tillfälle skulle begagna sig av Billingtons erbjudande. Därefter hände ingenting på en tid. Och därefter kom en serie av allt mer olycksbådande notiser. Den första var ganska oskyldig. Den meddelade bara att citat, ”Mr John Druven, vilken ibland medverkar i denna tidning”, slut citat, inte hade lämnat in sitt material i tid för publicering denna vecka, men att man utgick från att det skulle inlämnas i tid för publicering följande vecka. Den veckan publicerade Arkham Gazette emellertid en lite längre notis som meddelade att John Droven, citat, icke kunnat återfinnas. Han har icke setts i sina rum vid River Street och ett sökande har nu inlätts för att utröna var han befinner sig. Slut, en vecka senare meddelade tidningen att det material Droven skulle ha lämnat in var en rapport om ett besök han gjort i Billington skog tillsammans med pastor Ward Phillips och Deliverance Westrip. Hans följeslagare kunde bekräfta att de hade återkommit från Billingtons egendom, men enligt Drovens värdinna hade han samma kväll lämnat sin bostad. Han hade inte besvarat en förfrågan om vart han begav sig. När pastor Phillips och Deliverance Westrip tillfrågades om sina undersökningar i Billingtons skog kunde dessa inte erinra sig något förutom att deras värd varit mycket artig mot dem och till och med bjudit dem på en lunch tillagad av sin tjänare, indianen Quamis. Sheriffen undersökte nu omständigheterna kring John Drovens försvinnande. Den fjärde veckan kom inga nyheter om John Droven. Likadant den femte veckan. Därefter helt tyst, frånsett en gång efter tre månader, då det medgavs att sheriffen inte längre undersökte John Rovens egendomliga försvinnande. Inget hördes heller från Billington. Hela diskussionen om ljuden i Billingtons skog tycktes beslutsamt ha glömts bort. Varken nyhetsspalterna eller insändardelen innehöll några som helst hänvisningar till Billington. Sex månader efter Drovens försvinnande inträffade emellertid händelser med häpnadsväckande hast och Joart var intensivt medveten om den återhållsamhet som märktes i tidningarnas behandling av materialet vilket i hans tid skulle ha slagits upp med stora rubriker. Under loppet av tre veckor fick fyra olika nyheter stort utrymme både i Arkham Gazette och Arkham Advertiser. Den första nyheten gällde upptäckten av en fruktansvärt rådbråkad kropp på stranden helt nära hamnstaden Innsmouth vid Manuxetflodens mynning. Kroppen identifierades som John Droven. Citat. Det antages att Mr Droven kan ha gått ut till havs och utsatts för skador i samband med att hans båt kapsejsade. Vid återfinnandet var han död sedan några dagar. Han observerades senast i Arkham för ett halvår sedan och därefter har ingen haft kontakt med honom. Han tycks ha utsatts för svåra fysiska påfrestningar för hans ansikte är synnerligen förvridet och många ben är äro brutna." Den andra nyheten handlade om Georges förfader, den överallt närvarande Elijah Billington. Det meddelades att Billington och hans son Laban hade avrest för att besöka släktingar i England. En vecka senare blev indianen Kwamis, som hade tjänstgjort hos Elijah, citat eftersökt för förhör av sheriffen men kunde inte återfinnas. Två rättsbetjänter begav sig till Elijah Billingtons hus men fann ingen där. Då huset var låst och förseglat kunde de icke bereda sig tillträde utan domstols tillstånd, vilket de saknade.” Slut, Förfrågningar bland de indianer som ännu levde kvar i Dunwich härad nordväst om Arkham ledde inte till ytterligare informationer. Tvärtom visste indianerna inget om Quamis och ville inte veta något. Och två av dem Citat, förnekade att en person som komis var en av dem eller alls existerade. Slut, citat. Slutligen offentliggjorde sheriffen ett fragment av ett brev som den avlidne Droven hade börjat skriva samma kväll ungefär sju månader tidigare som han försvann. Det var adresserat till pastor Ward Phillips och inom citat bar spår av brottska enligt artikeln i Arkham Gazette. Brevet hade upptäckts av värdinnan och överlämnats till sheriffen vilken först nu avslöjade dess existens. Arkham Gazette publicerade det. Citat. ”Till pastor Ward Phillips, baptistkyrkan, French Hill, Arkham. Värderade vän. Jag har övermannats av en sällsam mattighet som tycks göra att mina minnen av det vi bevittnade denna eftermiddag förbleknar. Jag finner det omöjligt att förklara detta och vidare tänker jag allt mer på vår värd denna dag, den välbekante Billington, som om jag vore tvingad av en inre kraft att bege mig till honom och jag kommer på mig med att undra om misstanken att han med något slags magi kan ha lagt något i den mat vi åt kanske är orättfärdig. Tänk inte illa om mig, käre vän. Men jag finner det svårt att erinra mig vad vi såg i stencirkeln i skogen och jag tycker att minnet förbleknar allt mer citat. Här slutade brevet. Det fanns inte mer. Arkham Gazette tryckte det i dess fullständiga skick och redaktionen försökte inte dra några slutsatser av innehållet. Sheriffen hade bara sagt att en del frågor skulle ställas till Elijah Billington vid hans återkomst. Det var allt. Lite senare kom en notis om den olyckliga Drovens jordfästning och därefter ett brev från pastor Ward Phillips där han meddelade att medlemmar i hans församling som bodde i trakterna av Billingtons skog hade berättat att de inte längre hörde nattliga ljud nu när Elijah Billington hade flyttat till främmande land. Det följande halvåret nämndes inget om Billington i tidningarna. Och längre sökte George inte. Trots hans intresse för sökandet började han bli trött i ögonen. Dessutom var det nu långt lidet på eftermiddagen. Han hade glömt äta lunch och fast han inte var hungrig ansåg han det klokast att inte överanstränga ögonen. Han var ganska förbryllad av det han hade läst. På ett sätt var han besviken. Han hade förväntat sig att hitta något mer avgörande, men i allt han läst fanns något obestämt och undflyende, ännu mindre påtagligt än det kryptiska fragment han hittat i det som återstod av Elijah Billingtons bibliotek. Tidningsnotiserna hade inte något särskilt definitivt att komma med. I själva verket var det bara pojken Leibens dagbok som gav ett visst stöd åt påståenden att man hört ljud i Billingtons skog. Frånsett detta framstod Billington som en inte helt pålitlig person. Ohyfsad, grälsjuk och orädd för det som angrep honom. Han hade klarat sig ur sammandrabbningen ganska bra även om pastor Ward Phillips hade fått in en träff eller två. Det kunde inte råda några tvivel om att den bok som Elia kritiserat så energiskt var undergörare i New Englands kanan. Och fast det inte fanns något som skulle duga som bevisning i en modern domstol kunde man dra en del väsentliga slutsatser av det faktum att Elias mest besvärande kritiker John Roven hade försvunnit så oförklarligt. Mycket tydde på att Elia lagt något i måltiden som fick de ovälkomna besökarna inom citat undersökningskommittén att glömma vad de hade sett. Alltså hade de sett något som bekräftade Drovens och pastor Ward Phillips- förstulna anklagelser. Det fanns något mer i uttrycket citat, ”som om jag vore tvingad av en inre kraft att bege mig till honom”. George blev bekymrad när han begrundade detta för det antydde att Billington på något sätt hade lockat sin värsta vedersakare tillbaka till sig och dödat honom sedan han först fört honom från platsen. Detta var naturligtvis bara spekulationer men George sysselsatte sig ändå med dem under hela återfärden till huset i skogen. När han kommit dit tog han återigen fram det dokument han läst föregående natt och gick omsorgsfullt igenom den för att försöka finna ett samband mellan Richard Billington i handlingarna och den fruktade Elia. Inte släktband, för han var övertygad om att de var släkt, snarare ett direkt samband mellan de egendomliga händelser som beskrevs i de gamla dokumenten och notiserna i tidningarna. För, efter moget övervägande, föreföll honom uppenbart att det fanns ett sådant samband. Om så bara tillfälligheten att det i båda fallen som åtskildes av mer än ett århundrade i tid och ett antal kilometer i geografiskt avseende eftersom den ena inträffade i New Dunwich som nu måste vara Danwich, om inte hela regionen tidigare haft det namnet och den andra i Billingtons skog omnämndes en inom citats, cirkel av stenar som direkt förde tanken till de druidiska fragmenten som löpte runt stentornet i den uttorkade fåran till Miskartonekflodens biflöde. Joart gjorde i ordning några smörgåsar stoppade ner en apelsin och en ficklampa i jackan och begav sig i det falnande eftermiddagsljuset ut runt träskområdet till stentornet vilket han tog sig in i och började undersöka. På insidan fanns en ytterst smal och ojämn trappa som vred sig uppåt i spiralform längs stenmuren och George gick med viss oro uppför den. På vägen observerade han ett slags primitiv men uttrycksfull dekoration i form av en barreljef som upprepades i ett band vilket följde trappan upp till en liten plattform så nära tornets tak att George måste stå på huk. Ficklampan visade honom att barreliefen som hade hungits in i stenarna längs trappan också fanns i plattformen och han granskade den närmare varvid han fann att den var ett komplicerat mönster av koncentriska cirklar och utstrålande linjer. Ju mer han såg på mönstret, desto mer gav den intryck av att vara en optisk villa som hela tiden förändrades. Han riktade ficklampan uppåt. Förra gången han granskade tornet hade det verkat som om det också fanns dekorationer i den nyaste delen av taket, men han såg nu att bara en enda sten var dekorerad, ett stort platt block av något som tycktes vara kalksten, nästan exakt lika stort som plattformen där han stod på huk. Dess dekoration liknade emellertid inte barrelieferna utan var snarare en grovt utformad stjärna i vars mitt syntes något som tycktes vara ett stiliserat öga. Men det var inte ett öga utan mer en uppbruten romb med vissa linjer som antydde lågor eller kanske en ensam eldpelare. Bilden sade inte Stuart mer än barreliefens mönster. Däremot konstaterade han intresserat att den cement som höll stenblocket på plats till stor del hade vittrat bort och det slog honom att han skulle kunna hugga bort den återstående cementen för att därmed lossa stenblocket och få en öppning i det konformade takets sida. När han lyste med ficklampan över takets insida såg han att torntaket en gång faktiskt haft en öppning som vid något tillfälle hade satts igen med detta platta stenblock vilket utmärktes genom att det var mindre ojämnt än andra stenar i tornet och hade en gråaktig färg fast detta kunde hänga samman med att den var jämförelsevis ny och inte utsattes för elementen. När Björk stod på huk där bestämde han sig för att tornet måste återställas i sitt ursprungliga skick. Ju mer han tänkte på det, desto mer övertygades han om det tills han slutgiltigt avgjorde att han skulle avlägsna stenblocket ovanför plattformen så att han kunde stå rak där. Han lyste ner mot marken på tornets botten med ficklampan och när han upptäckte en vass sten som kunde användas som redskap gick han försiktigt ner och hämtade den. Därefter återvände han till plattformen och begrundade hur han bäst skulle uppnå sitt mål utan fara för sig själv. Stenen var inte allt för stor så han borde kunna stöta den bort från plattformen när den föll. Samtidigt var den så tung att han inte kunde bära dess vikt. Han tog stöd mot muren och började hacka loss cementen med ficklampan nedstucken i fickan och efter en kort stund stod det klart att han kunde lossa stenen. Han såg att han först måste hugga bort cementen närmast sig så stenblocket, när det föll, skulle välta sig bort från honom och över plattformen för att sedan falla till marken. Han koncentrerade sig på arbetet och efter en halvtimme lossnade stenblocket som planerat och föll till marken på tornets botten. Joarth reste sig och fann sig se österut över träsket och nu såg han att solen glittrade i ett fönster i huset bortom träsket och träden. Vilket fönster kunde det vara? undrade han. Han hade inte sett tornet genom något fönster. Å andra sidan hade han inte letat efter tornet och att döma av fönstrets storlek måste det vara det målade glasfönstret i arbetsrummet som han aldrig såg ut genom. Dewart kunde inte föreställa sig vad tornet en gång hade använts till. Där han nu stod kunde han stödja händerna mot öppningens nedre kant, hans huvud befann sig lite över tornspetsen och han hade en strålande utsikt mot himlen. Kanske hade tornet byggts av någon slags astronom. Det var definitivt perfekt för att betrakta himlakropparna. Dewart observerade att stenarna i det konformade taket var lika tjocka som murarna, närmare 40 centimeter. Och det faktum att taket hållit så länge vittnade om skickligheten hos den arkitekt som byggde detta torn och kanske andra byggnader innan han försvann i historiens glömska. Ändå räckte det inte med astronomiska studier som förklaring till tornets existens, för tornet stod inte på en höjd eller ens någon kull utan bara på en ö, eller vad som en gång varit en ö. En lätt upphöjning och den omgivande trakten sluttade ner mot det på tre sidor samt fortsatte nedåt på den fjärde sidan i den svaga lutning som fortsatte ner mot Miskatonikfloden. Det var en ren händelse att tornet hade så bra sikt över himlavalvet, för inga träd växte i dess omedelbara närhet. Där fanns inte heller särskilt mycket buskar eller gräs. Samtidigt växte träd på de omgivande sluttningarna, vilket gjorde att stjärnorna inte syntes bäst förrän lite efter deras uppgång och försvann bakom träden en stund innan de gick ner, vilket inte var perfekta förutsättningar för stjärnstudier. Efter en stund gick Joart ner igen, släpade det nedfallna stenblocket åt sidan och gick ut genom den stora valvöppningen som inte erbjöd något som helst hinder för väder och vind. Något som gjorde igenmurandet av taköppningen ännu märkligare. Han grubblade emellertid inte länge på detta för solljuset bleknade när solen sjönk bortom träden. Han åt sin återstående smörgås när han återvände samma väg han kommit längs träskets sida och uppför slänten mot huset vars fyra stora frontpelare som byggts in i husets fasadmur skimrade vita i det tätnande dunklet. Han var lite upprymd som han alltid var i början av ett forskningsprojekt. Han hade än så länge inte upptäckt mycket som var påtagligt och lätt att tyda Däremot hade han funnit en hel del fascinerande material om lokal vidskepelse och om sin förfader, den märkliga Elia som styrt och ställt Mirakel och efterlämnat ett ogenomträngligt mysterium. I själva verket hade han fått fram en hel del material som han inte visste om det ingick i samma stora bild eller var delar av hela olika mönster. Han var trött när han kom fram till huset. Han motstod frestelsen att fortsätta genomgången av de gamla böckerna eftersom han måste vara försiktig med ögonen och ägnade sig istället åt att metodiskt planera sina fortsatta forskningar som om han inte hade tillgång till dessa hundratals gamla böcker. Bekvämt sittande i biblioteket med en dånande brasa i den öppna spisen gick George i tankarna igenom sitt arbete för att bestämma sig för den bästa vägen. Han funderade flera gånger på den försvunna tjänaren Quamis och insåg att det fanns något slags parallell mellan hans namn och namnet på trollkaren i de äldsta dokumenten Misquamakers, Quamis eller Quamus. Pojken hade skrivit det på båda sätten var påtagligt likt en del av trollkarlens namn och även om det var sant att många indianska namn liknade varandra var det också möjligt att namnlikheten kunde hänga samman med ett släktnamn. Den tankekedjan förde honom vidare till aningen att det någonstans i trakterna kring Danwich kunde finnas efterkommande eller sentida släktingar till Kwamis- det bekymrade inte Gjort att andra indianer hundra år tidigare hade förnekat hans existens. En man som man ville glömma för ett sekel sedan kunde mycket väl vara bättre ihågkommen nu än andra som förändrats till oigenkännlighet av flera generationers legender. George bestämde sig för att följa upp den möjligheten nästa dag om vädret tillät det och därmed gick han till sängs. Han sov gott, även om han vid två tillfällen under natten vred sig oroligt och vaknade och återigen fick en känsla av att själva väggarna betraktade honom. Han begav sig till Dunwich på förmiddagen efter att ha besvarat några brev som fått vänta flera dagar. Himlen var molntäckt och en svag ostlig vind förebådade regn. Väderomslaget gjorde att de skogklädda bergen med deras nakna toppar verkade mörka och hotfulla. I denna trakt där man ser få resenärer eftersom den ligger lite avsides och eftersom folk i omgivningarna inte tyckte om känslan av förfall kring de övergivna husen är vägarna ofta bara vindlande hjulspår där gräs och buskar växer tjockt upp mot stenmurarna. Geoart hade inte kört långt förrän han blev medveten om den sällsamma stämningen i trakten en stämning som var tyngre och mera surmulen än till och med den urgamla staden Arkham. För i kontrast mot de mjukt böljande kullarna längs Aylesbury Pike var Danwichs berg uppbrutna av djupa raviner och klyftor som korsades av vacklande segelgamla broar. Och på bergens krön fanns egendomliga stensättningar som var nästan övervuxna men ändå antydde att de hade uppförts av människor. När bergen höjde sig mot de framvältrande molnen gjorde de ett hotfullt intryck på den ensamme mannen i sin bil som försiktigt körde på de skumpiga vägarna och över de darrande broarna. George observerade med en känsla av växande obehag att växtligheten föreföll onaturligt frodig och fast han tydde det som ett tecken på att naturen återtog land som övergivits av människorna var det ändå märkligt att gräset skulle vara så högt och buskarna så täta så som det såg ut också på de avlägsna delarna av hans egen mark? Dessutom syntes nu den vindlande Miskartanekfloden framför honom trots att han hade kört bort från den dess dunkla vatten var dubbelt mörkt här och erbjöd märkliga vyer över steniga gläntor och vattensjuka strandmarker där stora grodor bölade trots årstiden. Han hade kört ungefär en timme genom en trakt som var totalt olik den han hade förväntat sig att finna på östkusten i USA. När han kom till en samling hus som var Dunwich, fast ingen skylt meddelade det. De flesta byggnaderna var övergivna och i olika stadier av förfall. Efter en snabb granskning tycktes den gamla kyrkan erbjuda de bästa möjligheterna att hitta folk så han körde dit och parkerade framför den. Två schaskigt klädda gamla män stod och hängde vid kyrkporten. Duart observerade deras uppenbara kroppsliga och andliga förfall innan han tilltalade dem. Vet någon av er om det finns kvar några indianer här i trakten? En av de gamla männen lämnade sin plats och gick med släpande steg mot bilen. Han hade små kisande ögon som låg djupt insjunkna i den lederartade huden och George såg att händerna liknade klor. Han förmodade att gubben kommit för att svara på frågan och lutade sig otåligt fram så huvudet belystes av solen. Han blev obehagligt överraskad när gubben ryckte till och tog ett steg bakåt. Luther, ropade han med darrande röst till den andra gamlingen. Luther, kom hit! Och när den andre kom hasande pekade han på George. Du vet bilden som miss Giles visade häromdagen, fortsatte han upprört. Det är han. Sanna mina ord, han är sann lik den där bilden, är han inte det? Dagen är inne, Luther. Dagen som det pratas om. När han är tillbaka kommer de andra också. Den andra gamlingen vred sin nacken. Vänta lite, Seth. Inte så brått. Fråga honom om tecknet. Tecknet, sa Seth. Har ni tecknet, herrn? George hade aldrig tidigare stött på som dessa och var mycket illa berörd. Han måste anstränga sig för att inte visa sitt äckel. Han kunde inte dölja sitt ogillande. Jag söker bara efter spår av de gamla indianfamiljerna, sa han stelt. Det finns inga indianer kvar, sa Luther. George förklarade sig kortfattat. Han hade inte förväntat sig att hitta indianer. Men han hoppades kunna hitta någon familj med indianblod med något slags släktförbindelse med någon indianstam. Han förklarade det med det enklaste ord han kunde komma på och var pinsamt medveten om Seths intensiva stirrande. Vad hette den där karln nu igen, Luther? frågade han plötsligt. Det var Billington, så var det. Heter han Billington, hen? frågade Seth Järft. Jag har en förfader som hette Elijah Billington, svarade Duart. Vad nu gäller de där familjerna? Han hade knappt hunnit säga det förrän de båda gubbarna blev totalt förvandlade. Från att ha varit vanliga nyfikna människor blev de nu nästan krypande i sin vördnad. Ni ska ta Glen Road, herrn, och stanna vid första huset på den här sidan av Spring Glen. Bishop var namnet där borta. Familjen Bishop har indianblod i sig och där finns det kanske något som herrn inte har frågat om. Det är nog bäst att han ger sig iväg därifrån innan nattskärrorna börjar prata och grodorna börjar böla. Annars kan han köra vilse och höra underliga saker fara omkring och prata i luften. Han är av Billingtons blod, så han kanske inte bryr sig om det. Men jag borde nog berätta det i alla fall. Var ligger Glen Road? frågade George. Herrn ska ta andra avtagsvägen och se upp hur vägen går. Första huset på den här sidan, Spring Glen. Om Miss Bishop är hemma kan hon berätta allt vad herrn vill veta. George ville komma från platsen så fort som möjligt. Han tyckte inte om gubbarna som inte bara var lortiga utan också bar spår av inavel med sina egendomligt formade öron och ögonhålor. Samtidigt undrade han vad som låg bakom deras förändrade uppträdande när de hörde namnet Billington. Ni nämnde Billington, sa han. Vad säger folk om Elijah Billington? I inget illa ment, herrn, sa Luther hastigt. Kör bara raka vägen till Glen Road. Stuart rynkade otåligt pannan. Seth drog sig lite närmare och sa ursäktande. Herrn ska veta att gamle Elijah Billington var aktad här i trakten och miss Giles har en bild av honom som ritades av någon som hon kände och herrn ska veta att han är lik honom. Jag har sagts hela tiden att Billingtons blod skulle komma tillbaka till huset i skogen. Med det måste Joe att låta sig nöja. Han anade att gubbarna inte litade på honom men han tvivlade inte på att de hade visat honom rätt väg. Han hittade Glen Road utan problem och kom efter en kort körning upp i bergen under den mörknande himlen till den källa som givit platsen dess namn. Där svängde han in på den första avtagsvägen. Snart såg han ett lågt trähus med flagnande vit målning. Först trodde han att det var från sekelskiftet. Men när han kom närmare förstod han att det var betydligt äldre. Detta var Bishops hus. För på en av grindstolparna hade namnet Bishop ristats in med klumpiga bokstäver som nästan utplånats av väder och vind. Han gick upp för en ogräsbevuxen gång, klev försiktigt upp för en gisten trappa och knackade tveksamt på dörren. Allt sammans verkade så övergivet att det föreföll otroligt att någon kunde leva här. Men en röst hördes där inne, en gammal kvinnas röst som bad honom stiga in och berätta sitt ärende. Han öppnade dörren och möttes av en motbjudande stank. Det rum han steg in i var inte mörkt bara på grund av det tätnande dunklet utan för att fönsterluckorna var stängda och inget ljus var tänt. Lyckligtvis hade han lämnat dörren öppen bakom sig och i ljuset därifrån skymtade han en gammal kvinna som satt hopsjunken i en gungstol. Hennes vita hår nästan lyste i mörkret. Sitt, främling, sa hon. Mrs Bishop, frågade han. Hon medgav att hon var mrs Bishop och han började lite för berätta om sitt sökande efter ättlingar till traktens gamla indianfamiljer. Han hade fått veta att hon kanske hade indianblod i ådrorna. Där hörde ni rätt, när herrn. indianernas blod flyter i mina ådror och wampanågornas före dem och de var mer än indianer. Hon skrockade. Ni ser ut som en Billington, det gör ni. Jag har hört det, sa han torrt. Jag tillhör den släkten. En Billington kommer och letar efter indianskt blod. Letar ni efter Kwamis? »Kwamis? Utbrast Heppet. Mrs Bishop måste känna till historien om Billington och hans tjänare Kwamis. Ja, ja, herrn, ni rycker till. Men ni behöver inte leta efter Quamis, för han kom aldrig tillbaka och han kommer aldrig tillbaka. Han gick ut där och han kommer aldrig hit igen. Vad vet ni om Elijah Billington? frågade han. Det kan ni fråga. Jag vet bara det som det mina berättade för mig. Elijah visste mer än någon dödlig. Hon skrockade svagt. Han visste mer än människan fick veta. Magi och det gamles vetande. Det var en vis man, Elijah Billington. Ni har det blodet, ni också, herrn. Men se till att inte göra som Elijah. Låt stenen vara kvar och håll dörren förseglad och låst så det från utsidan inte kan komma tillbaka. En egendomlig känsla av fruktan började smygas över Ambrose Jewett när den gamla kvinnan talade. Detta sökande som han hade inlett med sådan iver började få drag inte bara av hot utan av namnlös ondska när det förflyttats från de gamla böckernas och tidningslägens värld till den verkliga världen. Den gamla kvinnan i sitt mörka rum, ett mörker som dolde hennes drag för Dewart men tillät henne att se honom så hon i likhet med de båda gubbarna nere i byn upptäckte hans likhet med Elijah Billington började verka demonisk. Hennes kacklande skratt var onaturligt och skrämmande. Ett vast ljud likt pipande fladdermöss. De ord hon uttalade föreföll Joart, som inte var särskilt fantasifull, vara fyllda av sällsamma och ohyggliga undermeningar. När han satt där och lyssnade intalade han sig att det inte var så underligt att gammal vidskepelse härskade i de här avkrokarna. Ändå var det ingen vanlig vidskepelse som hängde i mörkret runt mrs Bishop. Snarare en övertygelse om hemligt vetande och en skrämmande aning om nästan högdragen överlägsenhet. Vad misstänktes min förfader för? Vet ni inte det? Var det svartkonst? Samröre med djävulen. Hon skrockade igen. Så var det inte. Det var något som ingen kan berätta om. Men det tog inte Elia när det rusade omkring i bergen och kött. Elia kallade på det och det kom. Elia sände bort det och det gav sig iväg. Det gav sig iväg dit där det är nu och väntar och lurar och bidar sin tid på det hundrade året nu tills dörren öppnas igen så det kan komma ut och rusa omkring i bergen igen. Den gamla kvinnans ord var inte helt obekanta. George hade läst litet om demonologi och häxeri. Ändå fanns det något djupt främmande i den bild hon frammanade. Har ni hört talas om Miss Quaumakers, mrs Bishop? Han var wampanug indianernas store medicinman. Min farfar pratade om honom. Så var det alltså med den saken. Och den medicinman, mrs Bishop? Det behöver ni inte fråga om. Han visste allt. Släkten Billington fanns på hans tid också. Det vet ni nog. Jag behöver inte berätta det. Men jag är gammal, snart finns jag inte här längre. Jag är inte rädd att säga det. Det står i böckerna. Vilka böcker? Böckerna som gamle Billington läste i, där står allting. Om ni läser dem på rätt sätt kan ni se hur det svarade från berget och hur det kom ut ur luften, precis som om det kommit från stjärnorna. Men ni ska inte göra som han. Om ni gör det så måtte han vars namn inte får nämnas ha barmhärtighet med er. Det väntar där uppe. Det väntar där ute nu som om det vore igår som det skickades tillbaka. Det finns ingen tid för de där varelserna, ingen rymd heller. Jag är en arm kvinna, jag är en gammal kvinna. Jag kommer inte att finnas här länge till men jag säger er att jag kan se deras skuggor kring er där ni sitter nu. De fladdrar kring och väntar och väntar. Gå inte upp i bergen.” George lyssnade med växande obehag. Den gamla kvinnan, miljön, ljudet av hennes röst. Allt sammans gav honom gåshud. Trots att han var omgiven av det gamla husets väggar hade han en tyngande känsla av hot från de stenkrönta bergstopparna. Han hade en stark upplevelse av att något blickade över hans axel som om gubbarna från Dunwich hade följt honom hit och nu satt och lyssnade på det som sades med en väldigt tyst hopdunkla dunkla skepnader bakom sig. Plötsligt tycktes rummet vara fyllt av andar och i samma ögonblick som Joarts inbildning slog klorna i honom övergick den gamla kvinnans röst i ett ohyggligt kacklande skratt. Han reste sig häftigt. Kvinnan måste ha anat något av hans äckel för hennes kacklande upphörde omedelbart och rösten blev krypande undergiven. Gör mig inte illa, herrn. Jag är gammal och finns snart inte längre till. Detta ytterligare tecken på att han var fruktad fyllde George med en egendomlig blandning av skräck och upprymdhet. Han var inte van vid underdånighet och det fanns något motbjudande i denna servilitet, något helt främmande för hans natur, något som var dubbelt motbjudande eftersom han insåg att det inte hade med honom att göra utan hängde samman med de gamla legenderna om Elijah Billington. Var kan jag hitta mrs Giles? –frågade han kort. Andra änden av Dunwich. Hon bor ensam med sonen sin. En vild unge, lite underlig av sig sägs det. Han hade knappt satt foten på verandan förrän han hörde att det ohygliga kacklande skrattet återigen höjdes bakom honom. Trots sitt äckel dröjde han lite och lyssnade. Skrattet dog bort och följdes av mumlande ord. Men till George häpnad var orden inte på engelska utan något helt främmande språk som var mycket överraskande i denna sjukligt frodiga dalgång på USAs östkust. Han lyssnade med växande oro men också fast besluten att lägga orden på minnet. Såvitt han kunde bedöma det frambringade hon en kombination av grymtande halvord och sugande väsljud som inte tillhörde något språk han kände till. Han gjorde ett försök att göra fonetiska noteringar av den på baksidan av ett kuvert han hade i fickan men när han granskade resultatet stod det klart att denna rappakalja inte kunde tolkas. Ngai, ragaga, shogog, ja, jag tuteb Iogsotot. Nja. Nja. Dessa ljud fortsatte en lång stund innan det blev tyst igen. Men de tycktes bara vara variationer av en liten grupp ljud. Dior såg förbryllat på sina fonetiska noteringar. Kvinnan var uppenbarligen obildad, vidskeplig och lättrogen. Ändå fanns det något i dessa ljud som förde tanken till ett främmande språk och George universitetsstudier gjorde att han var övertygad om att det inte var något indianspråk. Han log lite snett vid tanken på att han hittills inte hade upptäckt något som kunde kasta mer ljus över hans förfader. Tvärtom tycktes han falla allt djupare ner i en malström av mysterier för den gamla kvinnans förvirrade tal pekade mot tidigare okända gåtor som inte tycktes ha något annat inbördes samman än Alaya Billington eller åtminstone namnet Billington. Det var som om namnet vore en katalysator som frigjorde en flod av minnen vilka än så länge saknade den nyckel som kunde skänka allt sammans mening. Han vek försiktigt kuvertet för att skydda skriften och stoppade ner det i fickan. Och när nu vindhuset i de stora träden runt husen bara besvarades med tystnad från dess inre återvände han till bilen och körde tillbaka samma väg han kommit genom byn där han följdes från fönster och dörrspringor och av misstänksamma blickar till den plats där han förmodade att mrs Giles hus låg. Det fanns tre hus som kunde passa in på den gamla kvinnans beskrivning av platsen som andra änden av Dunwich. Han knackade på det mellersta av dem och när ingen öppnade gick han bort till det sista av dem i den långa rad som i Arkham skulle motsvarat tre kvarter. Hans närvaro hade medeltid inte passerat oförmärkt. Knappt hade han börjat närma sig det tredje huset förrän en storväxt mansgestalt får upp ur på andra sidan vägen och tjutande rusade mot huset. Mamma, mamma, han kommer! Dörren öppnades och släpte in honom. Joart följde honom beslutsamt, chockad av detta ytterligare prov på fysiskt och psykiskt förfall. Huset hade ingen veranda. Fasaden var en misskött omålad trävägg med en dörr exakt i mitten. Mindre tilltalande än en lada och nästan obehaglig med sin utstrålning av armod och uppgivenhet. Han knackade. Dörren öppnades av en kvinna. Mrs Giles. Han lyfte på hatten. Hon bleknade. Han kände ett vast sting av irritation men undertryckte det. Jag vill inte skrämma er, sa han. Men jag har inte kunnat undgå att märka att mitt utseende tycks skrämma folk i Dunwich. Det skrämde mrs Bishop också. Hon var vänlig nog att säga att jag liknade någon, en förfader till mig. Hon sa att ni har en bild som jag kanske kunde få se. Mrs Giles tog ett steg tillbaka. Hennes långa smala ansikte var nu lite mindre färglöst. Stuart observerade genom ögonvrån att den hand kvinnan hade hållit dold under förklädet grep hårt om en liten figur som redan en hastig blick visade var en amulett av det slag man kan finna i Schwarzwald och delar av Ungern och Balkan, en skyddsamulett. Släpp inte in han, mamma. Min son är inte van vid främmande, sa kvinnan kort. Om ni vill sätta er lite ska jag hämta bilden. Det ritades för många år sedan. Jag fick den efter min far. Hon försvann in i ett inre rum varifrån han kunde höra hur de försökte lugna ner sin son vars skräck var ännu ett utslag av attityden till honom i den här trakten. Men attityden kanske var densamma mot alla obekanta människor. Mrs Giles kom tillbaka och stack till honom teckningen. Den var klumpig men uttrycksfull. Till och med George blev förbluffad för om man tog hänsyn till att teckningen gjorts av en ren amatör för mer än hundra år sedan stod det klart att han var mycket lik sin förfader. Här fanns samma kantiga drag, samma fasta blick, samma romerska näsa fast Elia Billingtons näsa var en aning sned och ögonbrynen var betydligt buskigare. Fast, tänkte George. Han var också betydligt äldre. Ni kunde vara hans son, sa mrs Giles. Vi hade inga bilder av honom hemma, sa George. Jag ville gärna se hur han såg ut. Ni kan få den om ni vill. Georges första impuls var att ta emot gåvan, men han insåg att den hade ett visst värde för henne eftersom den var unik i sitt slag och han behövde den inte. Han skakade på huvudet medan han omsorgsfullt lade på minnet varje detalj i porträttet. Sedan lämnade han tillbaka det och tackade artigt. Den storväxte sonen smög sig försiktigt in i rummet och stod strax innanför dörren beredd att fly omedelbart om Dewart skulle visa minsta tecken till ogillande. Dewart kastade en blick mot honom och såg att sonen var i 30 det ovårdade håret inramade ett smutsigt och vilt ansikte där ögonen stirrade på Dewart med fruktan och fascination. Mrs Giles väntade tålmodigt på att han skulle göra nästa drag. Det var uppenbart att hon ville att han skulle ge sig av. Så han reste sig hastigt, varvid sonen flydde inåt huset, tackade henne igen och lämnade huset. Hela tiden han varit där hade kvinnan inte för en sekund släppt sin amulett. Det återstod honom inget annat än att lämna Dunwich. Han gjorde det gärna, fast utflykten inte hade givit annat resultat än en titt på ett porträtt av Elijah Billington. Faktum var att besöket i Dunwich härad hade fyllt honom med ett oförklarligt obehag och ett rent fysiskt äckel som inte bara tycktes hänga samman med det mänskliga förfall som han sett i trakten. Han kunde inte förklara det. Invånarna i Dunwich var motbjudande i sig de var som ett eget släkte med alla tecken till inavel och en del märkliga fysiska egenheter. Till exempel de platta öronen som var så hårt pressade in till huvudet att man kunde tro att de var fastväxta över hela ytan. Och spetsiga bakåt likt fladdermusöron. Och de ljusa utstående ögonen som förde tanken till nattdjur. Och den breda slappa munnen med drag av grodkäft. Men det var inte bara Dunwichs invånare eller trakten som sådan som gjorde honom så illa till mods. Det var också något annat. Något som fanns i själva atmosfären. Något ofattbart, uråldrigt och ondskefullt. Något som antydde gamla fasor och skamligheter. Fruktan och fasa och skräck tycktes bli något påtagligt i denna undangömda dal. Lusta och grymhet och förtvivlan tycktes vara en naturlig del av livet i Dunwich härad. Våld och ondska och förfall framstod som något naturligt här och överallt alltsammans vilade den antydan till vansinne som kom alla till del i trakten utan hänsyn till ålder eller plats. Ett miljöbetingat vansinne som var oändligt värre eftersom det tycktes vara självvalt. Men det fanns ännu mer i Duarts äckel. Han kunde inte komma ifrån det uppenbara faktum att han tagit mycket illa vid sig av den fruktan för honom som folk i trakten hade visat. Hur mycket han än intalade sig att det var en fruktan för främlingar som var vanlig i trakten visste han att det inte var så. Han var helt medveten om att det fruktade honom för att han liknade Elijah Billington. Dessutom fanns den oroande kommentar som hade fällts av en av de båda gubbarna vid kyrkan att han var tillbaka sagt med sådant eftertryck att det var uppenbart att de båda gamlingarna verkligen trodde att Elia Billington kunde och skulle återvända till det land som han hundra år tidigare hade lämnat för att dö en naturlig död i England. Han körde hemåt nästan utan att märka det tätnande, lurande mörkret över bergen, de dunkla dalgångarna, det framrullande molnen eller det svaga blänket i maskatonikfloden, där ljus återspeglades från en reva i molntäcket. Hans tankar vände och vred på tusen olika sannolikheter, hundra forskningsvägar. Dessutom var han medveten om något annat strax bortom de medvetna tankarna en växande känsla av att han borde överge alla vidare försök att ta reda på varför Elijah Billington var så fruktad. Inte bara av de förfallna och obildade invånarna i Danwich nu utan också av alla traktens människor när han levde. Följande dag kallades George till Boston av sin kusin Stephen Bates som tagit emot den sista transporten med hans tillhörigheter från England så i två dagar var han i den staden för att se till att godset skickades vidare till huset bortom Alesbury Pike utanför Arkham och den tredje dagen ägnade han sig huvudsakligen åt att öppna lårar och kartonger och placera ut sina ägodelar i huset. Bland dessa sista ägodelar fanns det direktiv som han fått av sin mor som i sin tur hade ärvt dem efter Laya Billington. De senaste undersökningarna hade gjort jag ett dubbelt ivrig att granska detta dokument så efter att ha tagit hand om alla de större föremålen började han leta efter det. Han erinrade sig att när han fick det av sin mor låg det i ett stort förseglat kuvert försett med hennes namn i hennes fars handstil. Efter drygt en timmes rotande bland diverse dokument och vad som tycktes vara en brevsamling hittade han kuvertet. Han bröt omedelbart det sigill som hans mor försätter med efter att ha läst instruktionerna för honom ett par veckor innan hon avled, vilket inträffade flera år tidigare. Han slöt sig till att dokumentet inte var det original som skrivits av Elia utan en kopia, förmodligen gjord av Laben då denna var gammal, vilket innebar att det papper han nu höll i var betydligt yngre än hundra år. Det var emellertid underskrivet med Elias namn och Gjort betvivlade att lejben hade förändrat något. Dewart tog in en stor kanna hett kaffe till biblioteket, hällde upp en kopp och började läsa. Pappret var inte daterat men texten var skriven med jämn, stadig handstil och mycket lättläst. Citat. Beträffande den amerikanska egendomen i statsförbundet Massachusetts vill jag säga alla de som kommer efter mig att sagda egendom bör behållas inom familjen av skäl som det är bäst att inte känna till. Trots att jag anser det osannolikt att någon ska återvända till USA ber jag den som må hända kan komma att beträda egendomen att underkasta sig vissa regler. Skälet till dessa återfinns i de böcker som lämnats i det hus som är känt som Billingtons hus i den skog som är känd som Billingtons skog. Sagda regler måste ovillkorligen följas av en var efterkommande. Det är som följer. Han får icke förorsaka att vattnet upphör flyta runt ön med tornet eller skada tornet på något sätt eller besvärja stenarna. Han får icke öppna den dörr som leder till sällsamma tider och platser eller inbjuda den som lurar på tröskeln eller ropa till bergen. Han får icke störa grodorna speciellt inte oxgrodorna i träsklandet mellan tornet och huset eller eldflugorna eller de fåglar som kallas nattskäror det att han icke må göra sig förlustig sina lås och väktare. Han får icke röra vid fönstret för att söka förändra det på något sätt. Han får icke sälja eller på annat sätt avhända sig i egendomen utan att kräva att ön och tornet på intet sätt får skadas eller förändras samt att fönstret inte får förändras på något sätt såvida det inte förstörs helt. Den kopierade namnteckningen löd Elijah Phineas Billington. Det George redan hade funnit gjorde detta kortfattade dokument mycket intressant. Han kunde inte förklara sin förfaders iver att skydda tornet, vilket måste vara det torn han hade sett och undersökt, eller träskområdet eller fönstret, vilket måste vara fönstret i biblioteket. Gjörd såg undrande på det. Vad var det som krävde sådan försiktighet? Det målade fönstret var definitivt intressant. Koncentriska cirklar med linjer som strålade utåt och det mångfärgade glaset runt det runda mittstycket lyste mycket klart nu när solljuset låg rakt på det. När han betraktade det blev han medveten om en egendomlig känsla. De blyinfattade cirklarna tycktes rotera. De utstrålande linjerna tycktes darra och vrida sig och något som liknade en porträttbild eller en vy tycktes formas. Joart knep ihop ögonen och skakade på huvudet. Sedan kastade han en snabb blick mot fönstret. Det var inget märkligt med det. Ändå hade det snabba intrycket varit så starkt att Joart inte kunde komma ifrån tanken att han antingen hade arbetat för hårt och drabbats av yrsel eller druckit för mycket kaffe Antagligen en kombination av båda. För Joe att vara en av dessa inte ovanliga människor som på någon timme kan tömma en hel kanna hett, svart, starkt sockrat kaffe. Han lade ifrån sig pappret och tog ut kaffekannan till köket. När han kom tillbaka kastade han ännu en blick mot fönstret. Det började nu mörkna i biblioteket för solen var på väg ner bortom träden i väst och fönstret belystes av rött och kopparskimrande ljus. Det var mycket möjligt, tänkte Djoart, att hans inbildning hade satts igång av det föränderliga ljuset vid den här tiden på dagen. Han slog ner blicken och återvände till sitt arbete, vilket bestod i att stoppa tillbaka pappret med instruktionerna i kuvertet och placera detta på rätt plats varefter han övergick till att ställa undan lådorna med brev och andra papper. På detta sätt tillbringade han skymningstimmen. Efter att ha klarat av detta ganska tröttsamma arbete släckte han den lykta han hade tänt och tände istället en liten handlykta som satt på köksväggen. Han tänkte ta en liten promenad utomhus för kvällen var ljum och behaglig och doftade av gräsrök från Akhamhållet men när han gick genom huset till stora porten råkade han passera biblioteket där han kastade en blick mot det målade fönstret. Det han såg fick honom att tvärstanna. Månljuset på de blynfattade glasbitarna skapade intryck av ett porträtt av ett groteskt missbildat huvud. George stirrade fascinerat på det. Han kunde urskilja ögon eller ögonhålor och vad som måste vara ett slags mun och en mäktig panna. Men där upphörde alla likheter med ett mänskligt ansikte och den obestämda konturen övergick i något vidrigt som tycktes vara slingrande tentakler. Den här gången hjälpte det inte med att blinka. Den ohyggliga bilden stannade kvar. Först solen och nu månen, tänkte Dewart och slöt sig efter en liten stund till att hans förfader måste ha velat uppnå just denna effekt. Den förklaringen var inte tillräcklig. Han flyttade en stol till bokhyllorna under fönstret, klättrade från stolen upp till de stabila hyllornas krön och stod sedan rakt framför fönstret där han tänkt fingranska de enskilda glasbitarna och fönstret i dess helhet. Men knappt hade han hunnit dit för den hela fönstret tycktes få liv. Som om månljuset hade förvandlats till häxeld. Som om varelsen i fönstret hade fått något slags spöklikt liv. Illusionen upphörde lika snabbt som den börjat. Han stod lite omskakad men för övrigt helt sund framför fönstrets runda mittfält. Vilket turligt nog var av ofärgat glas. Månen blickade ner på honom genom det och mellan glaset och månen skymtade det likvita tornet som höjde sig ur ravinen omgivet av mörka trädkronor. Tornet som bara kunde ses genom denna öppning skimrande i månens bleka ljus. Han spände ögonen. Han måste se fel. Eller var det verkligen något som flaxade runt tornet? Inte nere vid basen, för den syntes inte, utan vid det konformade taket. George skakade på huvudet. Det måste vara månskenet och kanske dunster som höjde sig från träsket som skapade illusionen. Ändå var han upprörd. Han klättrade ner till golvet och gick bort till biblioteksdörren. Han såg sig om. Fönstret skimrade svagt, det var allt. Skimret försvagades märkbart när han tittade. Detta stämde med månens nedgång och Dewart blev lättad. Kvällens händelser hade givit honom skäl till upprördhet men det måste varit Elia Billingtons instruktioner som försatte honom i rätt sinnesstämning för den här sortens inbindningar. Han tog sin promenad som planerat men på grund av mörkret nu när månen hade gått ner gick han inte in i skogen utan svängde in på vägen till huvudvägen Ailsbury Pike. Hans sinnesstämning var emellertid fortfarande sådan att han hela tiden hade en känsla av att han inte var ensam, att han förföljdes av något och han såg sig ibland om bland träden efter något djur eller de glimmande ögon som kunde avslöja att ett djur fanns i närheten. Men han såg ingenting. På himlen lyste stjärnorna allt starkare nu när månen var borta. Han kom fram till Aylesbury Pike. Egendomligt nog fann han en viss tröst i att se de bilar som rusade förbi. Det slog honom att han var ensam för mycket och att han snart måste be sin kusin Stephen Bates komma och bo hos honom ett par veckor. När han stod där observerade han ett svagt rödaktigt skimmer vid horisonten åt Dunwich till och tyckte sig höra ljud som kunde ha varit skräckslagna röster. Han förmodade att någon av de gamla förfallna byggnaderna i Dunwich hade fattat eld och väntade tills ljusskimret började blekna. Sedan återvände han hemåt. Han vaknade på natten med en överväldigande känsla av att något betraktade honom, men utan att känna fruktan. Han sov oroligt och vaknade trött och rastlös som om han inte hade sovit alls utan varit uppe större delen av natten. Kläderna som han prydligt hade vikt och lagt på en stol låg nu slängda hur som helst fast han inte kunde erinra sig att han varit uppe på natten. Det fanns ingen elektricitet i huset men Duart hade en liten batteriradio som han använde sparsamt mycket sällan för att lyssna på musik. Däremot ganska regelbunden för att lyssna på nyheterna. Speciellt en återutsändning varje morgon av de brittiska nyheterna som väckte hans hemlängtan. För den inleddes med klockklang från Big Ben i London. London med dess gula dimma, dess urgamla byggnader, dess sällsamma gränder och passager. Före denna återutsändning kom lokala nyheter från Boston och när Dewart denna morgon knäppte på radion för att lyssna på de brittiska nyheterna sändes fortfarande lokalnyheterna. Han hade hamnat mitt i en rapport om något slags brott och han lyssnade ointresserat och lite otåligt. Citat. Kroppen hittades för en timme sedan. Ingen identifiering har gjorts än så länge men kroppen tycks tillhöra en amerikan. Kroppen har inte obducerats men den är så illa tilltygad att det tycks som om vågorna under lång tid kastat upp den mot klipporna. Emellertid hittades kroppen ganska långt från vattenbrynet och den var helt torr varför brottet måste ha utförts i land. Kroppen såg ut att ha kastats ut eller släppts från ett flygplan. En av sjukhusläkarna har påpekat vissa likheter med en serie brott som för mer än hundra år sedan begicks i trakten." Slutsitat. Detta var uppenbarligen det sista inslaget i lokalnyheterna för omedelbart därefter meddelade en hallåman att de brittiska nyheterna skulle komma. George lyssnade inte längre. Han var djupt skakad av nyheten från Boston. Han brukade inte lyssna noga på den sortens nyheter trots att han hade ett visst intresse för kriminologi. Men nu fylldes han av en förfärande övertygelse om att detta brott snart skulle följas av fler liksom Jack Uppskärarens mord i London. Återutsändningarna av de brittiska nyheterna göd för döva öron. Han tänkte att han hade blivit betydligt mer känslig för sinnesstämningar och scenen sedan han kom till USA och han undrade hur han kommit att förlora det kyliga lugn som varit så självklart för honom i England. Denna morgon hade han tänkt läsa sin förfaders instruktioner igen och efter frukosten tog han fram kuvertet och gav sig i kast med att försöka finna någon mening i texten. Han koncentrerade sig speciellt på reglerna eller direktiven och begrundade dem. Han kunde inte förorsaka att vattnet upphör flyta eftersom vattnet inte på länge hade flutit runt ön med tornet. Vad beträffade att skada tornet kunde man kanske säga att han hade skadat det genom att ta bort den inmurade stenen. Men vad i hela världen menade Elijah med att han inte fick besvärja stenarna? Vilka stenar? Dewart kunde inte komma på några andra stenar än de rester av en stensättning som påminnt honom om Stonehenge. Om det var dessa stenar Elia menade hur förväntade han sig då att någon skulle kunna besvärja dem? Han kunde inte förstå det. Kusin Bates kanske kunde säga det om han kom ihåg att fråga om det när Bates kom. Han läste vidare. Vilken dörr kunde Elia mena? I själva verket var hela uppmaningen obegriplig. Citat. Han får icke öppna den dörr som leder till sällsamma tider och platser eller inbjuda den som lurar på tröskeln eller ropa till bergen. Slutsitat. Kunde något vara mer kryptiskt. På sätt och vis kunde denna tid, nuet, vara sällsamt för Elijah, tänkte George. Kunde Elijah ha menat att han i hans tid inte fick försöka snoka i Elias tid? Det var en möjlighet, men om man accepterade det måste man betänka att Elia måste ha menat något helt annat när han talade om sällsamma platser. Det fanns något egendomligt hotfullt i uttrycket den som lurar på tröskeln. George kunde inte förneka det. Det lät olycksbådande och det slog honom att det borde följas av då och åskmuller. Vilken tröskel? Och vilken den? Och vad i hela världen menade Elijah slutligen med att tillhålla sin efterkommande att inte ropa till bergen? Joart fick en vision av hur man stod i skogen och ropade till bergen. Det verkade löjligt. Han måste visa även detta för kusin Bates. Han fortsatte med den tredje regeln. Han hade inget som helst intresse av att störa grodorna, eldflugorna eller nattskärorna, så det borde inte bli några problem i det avseendet. Men göra sig förlustig sina lås och väktare? Milda himmel. Kunde man föreställa sig något mer irriterande, mera obestämt, mera mångtydigt? Vilka lås? Vilka väktare? Hans förfader skrev uppenbarligen i gåtor. Ville han att hans efterkommande skulle försöka lösa gåtorna? Och hur skulle det i så fall gå till? Genom att strunta i tillsägelserna och se vad som hände? Det verkade varken klokt eller effektivt. Han lade ilsket ifrån sig pappret. Vart han än vände sig fann han mer vetande och större förvirring. Det var omöjligt att dra några slutsatser av det material han hade samlat in, frånsett att gamla Elia uppenbarligen hade sysslat med saker som lokalbefolkningen inte tyckte om. Duart misstänkte att det var smuggling, förmodligen på Miscatonicfloden och dess biflod upp till tornet. Större delen av den dagen ägnade Duart åt ärenden i samband med det gods han packat upp dagen innan. Det var formulär som måste fyllas i, räkningar som måste betalas granskning av lårarnas innehåll. När han gick igenom den förteckning som hans mor hade skrivit en förteckning över hennes ägodelar som han aldrig tidigare gått igenom upptäckte han något som kallades Paket Bishop Brev till APB. Namnet Bishop förde tanken till den gamla kvinnan i Danwich som han hade talat med. Han letade fram paketet. Det var märkt Bishops brev med en handstil som var obekant för honom. En knappt läslig, mycket ryckig handstil som samtidigt var mycket uttrycksfull. Han öppnade paketet och fann fyra gamla brev. De var inte försedda med frimärken utan märkta ”kostnaden betald” och de hade varit förseglade för det brutna laxegällen fanns fortfarande kvar. Samma ryckiga handstil som fanns på paketet hade numrerat breven i nummerordning. Joart öppnade försiktigt det första av dem. Inget av dem låg i kuvert utan de var skrivna på tjockt papper och med mycket liten stil som var svår att tyda. Han kastade en hastig blick på vart och ett av dem för att se vilket år de hade skrivits men det meddelades ingenstans. Sedan satte han sig till rätta och läste dem i den numrerade ordningen. New Danich, 27 april. Värderade vän. Rörande ting vilka vi har diskuterat vill jag nämna eder att jag förliden natt såg en varelse av den skapnad vi sökt med vingar av mörkt material och med liksom ormar ut ur kroppen men fästade vid den. Jag kallade den till berget och fjättrade den i ringen men endast med största besvär så det syntes mig som om ringen icke är stark nog att fästa detta slags varelse längre. Jag försökte samtala med den men lyckades icke överhövan Dock lät den förstå så mycket att den kom från Kadath i den kalla ödemarken vilket är just den längs plateau som ni nämnt i er bok. Somt folk såg eder eld på ert berg och talade om saken och en av dem kommer säkerligen att besvära sig om saken. Wilbur Corey är hans namn, en man med den största aktning för sin egen betydelse och nyfiken av naturen. Det vore hans olycka om han skulle komma till berget när jag där städes men jag är säker på att han inte kommer. Jag är ivrig att få lära mer i dessa ting vars mästare var eder högt värderade förfader, Rich B vars namn städse ska vara inristat i sten för J.S. och alla de gamle. Det gläder mig stort att ni åter kan nås och hoppas besöka er så fort jag återfått bruket av min hingst då ni icke vill rida någon annan. Jag hörde denna dag en vecka förliden starka rop från eder skog och var helt säker på att ni återkommit till Eders hus. Jag ska snart besöka eder om det icke är eder emot och intill dess är jag, min herre, eder ödmjukaste tjänare. Jonathan B. Från detta första brev gick Jeoart genast vidare till nästa. New Danish, 17 maj. Värderade vän. Edert brev har mig kommit till handa. Jag beklagar att mitt värv har skapat besvär för Eder och för oss alla som tjänar han vars namn inte får nämnas och det gamle. Men det kom sig på detta sättet att den dåren Wilbur Corey överraskade mig vid stenarna när jag befann mig mitt i arbetet varvid han ropade att jag var en trollkar och skulle dömas på hans ord så jag blev svårt oroad och vände mot honom det jag samtalade med och han vart svårt sliten och blodad och fördes ur min åsyn dit varifrån det kommit för att tas, jag vet icke vart endast att han icke mer kommer att bli sedd här i ett sådant tillstånd att han kan säga vad han sett eller hört jag erkänner att jag varit svårt skrämd av synen dess mer som jag icke säkert vet hur det utanför ser på oss och jag ofta tror att det endast hyser den minsta tacksamhet mot oss för att vi skänkt dem denna öppning. Vidare fruktar jag mycket att andra kan finnas utanför och lura på vad som kan erbjudas dem. Ty helt nyligen gjorde jag vissa ändringar i orden i enlighet med boken och såg då för ett ögonblick något i sanning fasansfullt på den sedvanliga platsen. Ett väldigt ting med en skapnad som tycktes förändras ständigt på ett sätt som var förfärligt att skåda. Och detta ting åtföljdes av mindre varelser vilka musicerade på instrument liknande flöjter. Men på det märkligaste sätt och helt olikt allt jag tidigare hört och då jag hörde och såg detta avvisade jag allt och förorsakade därigenom att sagda uppenbarelse helt försvann. Vad detta kan ha varit vet jag icke. Icke heller står något om detta i eder bok. För så vitt icke detta var en demon från Yr eller bortom nunger, som ligger på avlägsna platser bortom Kadath i den kalla ödemarken och jag ber om eder åsikt i frågan och edert råd, ty jag önskar icke drabbas av förintelse innan detta värv är avslutat. Jag hoppas snarligen få träffa eder. Jag förblir, min herre, eder underdåniga tjänare i Kirs tecken. Jonathan B. Uppenbarligen hade ganska lång tid gått mellan detta brev och det tredje. För fast det tredje var odaterat tydde anmärkningarna om vädret på att minst ett halvår hade gått. New Dunch. Ärade broder. Jag måste skyndsamt beskriva vad jag fann i snön liden natt. Nämligen stora fotavtryck, eller jag borde inte säga fotavtryck, ty detta var det icke. Mer likt avtryck av monstruöst stora klor med en bredd av närmare en halv aln och en större längd, kanske tre kvarts aln och synbarligen försedda med simhud åtminstone till del på ett särdeles märkligt och sällsamt sätt. Ett sådant avtryck rapporterades av Olney Bowen som var till skogs och jagade kalkon och vid hemkomsten talade om saken utan att någon ville tro honom utom jag och jag lyssnade utan att dra uppmärksamhet till mig och utrönte varest spåret blivit sett varefter jag begav mig dit för att se det. Då jag såg det första anade jag att fler kunde finnas att skåda längre in i skogen så jag begav mig vidare och såg här och var andra så som jag förmodat och fann dem i stort antal nära stenarna men såg inte ett liv av något slag någonstans Dock granskade jag avtrycken och drog slutsatsen att de lämnats av bevingade ting. Ty spåren låg så till som om de gjorts av varelser med vingar. Jag gick runt stenringen och fortsatte tills jag fann fotspår efter en ung man, varefter jag följde dessa tills jag såg att avståndet mellan avtrycken förlängdes som om den unge mannen sprang vilket gjorde mig upprörd och rädd, vilket jag väl månde vara. Ty spåren upphörde vid skogsbrynet på andra sidan berget och där i snön såg jag hans gevär, några kalkonfjädrar och en mössa vilket lät mig se att detta vore Jeredaja tindel, en fjortonårs års gosse. Då jag denna morgon förhörde mig om honom fann jag att han var saknad som jag fruktat. Därav slöt jag mig till att någon öppning lämnats oförsluten och att något kommit igenom. Men jag vet icke vad det kan ha varit och ber er att peka ut i vilken del av boken jag kan finna det ord som krävs för att återsända det. Fast det tycks mig av ja de många spåren som om där funnes mer än en och alla av betydande storlek och huruvida osynliga eller ej kan jag icke säga ty ingen har skådat dem, ej heller jag och jag önskar särskilt veta om dessa kan vara tjänare till en eller jag är så Sothort eller någon annan och huruvida ni någonsin har råkat ut för detta. Jag besvär er att skynda i detta ärende så att icke dessa varelser skulle härja vidare ty de och synbarligen blodätare likt de andra och ingen kan säga när de åter skall komma från utsidan och hämta sin föda bland oss och jaga dessa människor för att förtära dem. Jag Jage Sothort, Niblud Thin, Jonathan B. Det fjärde brevet var i vissa avseenden det mest skrämmande. Ett slags häpen förfäran hade gripit Joart när han läste de tre första breven men i det fjärde fann han en obeskrivlig antydan om ojordisk fasa som framgick mindre av orden än vad det pekade mot. New Dunch, 7 april. Värderade käre vän. Då jag sistlidna afton beredde mig att sova hörde jag det komma till mitt fönster och nämna mitt namn och lova att ta mig. Men jag gick järvt i mörkret till fönstret och såg ut men såg intet så jag öppnade fönstret varvid jag genast möttes av en likstank så ohygglig att jag nästan förlorade sansen och vacklade bakåt. Och i den stunden kom något in genom fönstret och rörde vid mitt ansikte som om det vore gelé till en del och till en del fjälligt och motbjudande att beröra så att jag nästan förlorade mina sinnens bruk och låg där en stund jag vet inte hur länge innan jag stängde fönstret och gick till sängs. Men knappt hade jag lagt mig innan något gick nära huset och återhörde jag mitt namn ropas ut och därefter löften som jag intet besvarade. Jag tänkte endast, vad har jag gjort då först det bevingade vidundren från en kom in genom den öppning som lämnats öppna genom det felaktiga bruket av arabens ord och nu denna varelse om vilken jag inte vet såvida han icke är den vindvandrare som är känd under flera namn nämligen Windigo, Itaka och Lögar som jag aldrig har sett och hända aldrig får se. Det oroar mig mycket att den stunden må komma då jag besvärjer stenarna och ropar till bergen och det icke är en som kommer och icke heller se, utan den är andre som yttrade mitt namn med ljud som icke är kända på denna jorden. Och om detta skulle ske ber jag er att komma nattetid och tillsluta öppningen på det att icke andra må komma som icke borde vandra bland människorna. Ty de gamles ondska är allt för väldig för sådana som vi om till och med de forna gudarna inte har dräpt dem utan endast fängslat dem i dessa rymdens djup vilka stenarna når till genom stjärnornas och månens tid. Jag fruktar att jag befinner mig i dödlig fara och skulle glädjas om det icke vore så men jag har hört mitt namn viskas i natten av ett ting som icke hör denna världen till. Och jag fruktar storligen att min stund har kommit. Jag läste icke edert brev tillräckligt omsorgsfullt och jag tydde edra ord fel, ty jag missförstod när ni skrev. Kalla icke fram något ni icke kan återföra. Därmed menar jag något som i sin tur kan kalla fram något emot er som icke ens det kraftfullaste ting kan motstå. Begär alltid det mindre så icke det större ska önska svara och begära mer än ni förmår ge. Men om jag har handlat fel i detta bönfaller jag er att bringa mig hjälp i tid. Er ödmjuke tjänare och tjänare under en, Jonathan B. Dewart satt en lång stund och begrundade dessa brev. Det stod nu klart för honom att hans förfader hade sysslat med något slags satanism och att han hade lockat in Jonathan Bishop i Dunwich i det, men utan att ge sin skyddsling tillräckliga informationer. Exakt vad de hade sysslat med var fortfarande obekant men det tycktes ha haft att göra med häxeri och åkallande av djävulen. Samtidigt var antydningarna i dessa brev samtidigt så ohyggliga och så otroliga att han mer än till hälften misstänkte att det bara var ett komplicerat skämt. Det fanns ett sätt att ta reda på vad det var fast det var besvärligt. Biblioteket i Miscartonic University i Arkham var fortfarande öppet och han kunde gå igenom det gamla tidningsläggen för att se vilka personer som kunde ha försvunnit eller avlidit under egendomliga omständigheter mellan 1790 och 1815, vilket borde täcka den aktuella perioden. Han var ovillig att köra dit. För det första återstod fortfarande en del saker att kontrollera. För det andra såg han inte med någon större entusiasm fram emot att återigen gå igenom tidningslägen även om tidningarna var tunna, bara några sidor per nummer. Till slut gav han sig ändå iväg och bestämde sig för att arbeta till kvällen om det skulle behövas. Det var sent när han avslutade sitt arbete. Han hade hittat det han sökte i tidningarna från 1807 och Han hade hittat betydligt mer än han hade väntat sig. Han hade i stum förfäran gjort upp en lista över det han hittat. och Så fort han kommit hem till sitt hus i skogen slog han sig ner och försökte smälta det fakta han hade grävt fram. Till att börja med var det Wilbur Corrys försvinnande. Därefter kom pojken Jedidiah Dya försvinnande. Sedan följde fyra, fem andra försvinnanden med visst mellanrum och slutligen Jonathan Bishops försvinnande. Men Joarts upptäckter slutade inte med denna serie försvinnanden. Redan innan Bishop försvann hade Corey och Tindal kommit tillbaka den ene nära New Plymouth den andra i Kingsports härad. Coreys kropp hade varit illa tilltygad men Tindals bar knappt några märken alls. Båda var emellertid döda men de hade inte varit döda länge. Ändå hade deras lik inte återfunnits en flera månader efter deras försvinnande. Dessa upptäckter skänkte en ohygglig trovärdighet åt Bishops brev. Men trots alla dessa nya uppgifter var händelsemönstret långt ifrån klart. I själva verket var det mer förbryllande än tidigare och de övergripande linjerna var lika obekanta som någonsin. Joart tänkte allt mer på sin kusin Stephen Bates. Bates var akademiker och kännare av Massachusetts tidiga historia. Dessutom hade han besökt många avlägsna hörn av delstaten och det var möjligt att han kunde vara till viss hjälp. Samtidigt kände Joart att han måste vara försiktig. Han måste ta god tid på sig och genomföra sin undersökning med så litet utomstående hjälp som möjligt utan att väcka någon annans nyfikenhet. Knappt hade han kommit till den slutsatsen förrän han undrade varför. Det fanns ingen anledning för honom att vara så hemlighetsfull. Och Knappt hade han hunnit tänka detta förrän han var tillbaka där han varit förut i en benhård övertygelse att ingen utomstående fick veta något och att han måste hitta på någon förklaring till sitt intresse för det förflutna. Han kunde alltid hävda att han var intresserad av äldre arkitektur. Han lade undan sina tidningsfynd tillsammans med Jonathan Bishops brev och gick den kvällen till sängs i en mycket tankfull sinnesstämning. Kanske var det detta grubbel över händelser hundra år tidigare som fick honom att drömma den natten. Han hade aldrig tidigare haft sådana drömmar. Han drömde om väldiga fåglar som kämpade och löste- Fåglar med ohyggligt förvridna mänskliga drag han drömde om monstruösa varelser och han drömde om sig själv i egendomliga situationer. I drömmen var han lärjung eller präst. Han klädde sig sällsamt och gick från huset in i skogen runt träsket med dess oxgrodor och eldflugor till stentornet. Ljus syntes både i tornet och biblioteksfönstret blinkande som signaler. Han steg in i stencirkeln och stod i tornets skugga och såg upp genom den öppning han hade gjort och ropade till himlen på fasansfullt förvrängt latin. Han mässade en ramsa tre gånger och ritade tecken i sanden och plötsligt föll med ett mäktigt dån en fasansfull varelse in genom öppningen i taket och fyllde tornets inre så att trängdes undan och talade till honom på egendomligt klingande latin för att begära sitt offer varvid Joart rusade till stencirkeln och skickade besökaren till Dunwich. Skepnaren begav sig åt det hållet föränderlig och böljande som vatten stor och förfärande lik en manet eller en bläckfisk passerade genom träden som om det vore vatten genom marken som vatten storslagen och sällsam i sina egenskaper då den kunde vara synlig eller osynlig som den behagade. Han drömde att han stod och lyssnade där i tornets skugga och snart smektes hans öron av det ljuvliga ljudet av skrik i natten varefter han väntade ännu en stund tills skepnaden återkom med offret i tentaklerna och återvände via tornet till den plats den kommit ifrån. Sedan var allt stilla och han återvände till huset och lade sig. Så förgick natten för Joart och han försov sig på morgonen som om drömmarna hade tröttat ut honom. När han slutligen vaknade och fann att det var mitt på dagen for han upp ur sängen bara för att vackla tillbaka dit igen för det sved i fötterna. Eftersom han inte brukade ha besvär med benen böjde han sig fram för att undersöka dem och fann att fotsulorna var ordentligt skrapade och lite svullna och vristerna upprivna som av grenar och taggar. Han var förbluffad samtidigt som han hade en känsla av att han inte borde vara det. Ändå var han förbryllad när han försiktigt reste sig igen och fann att det gick lättare nu när han förväntade sig ett visst obehag. Det var den första oväntade smärtan snarare än smärtan i sig som hade gjort honom så bestört. Han lyckades med ett visst besvär ta på sig strumpor och skor och därefter kunde han gå utan större besvär. Men hur hade detta gått till? Han måste ha gått i sömnen. Detta var i sig ganska överraskande för han brukade inte göra det. Dessutom måste han ha gått in i skogen för att få dessa skrapsår och märken. Han började långsamt erinra sig drömmen. Det gick inte lätt, men han mindes att han hade varit vid tornet så han klädde sig och gick ut för att se om han kunde hitta några spår av att han varit där under natten. Först fann han ingenting. Inte förrän han kom till tornet såg han i gruset nära stencirkeln ett avtryck av en naken fot som måste komma från honom. Han följde det svaga spåret in i tornet och där tände han en tändsticka för att se sig omkring. I dess svaga ljus såg han något annat. Han tände en ny tändsticka och tittade igen med huvudet brusande av skräck och förvirring. Vad han såg var en färgfläck vid stentrappans fot. Delvis på det första trappsteget, delvis på marken. En röd fläck som han redan innan han försiktigt rörde vid den med fingret visste var blod. Dewart stod och stirrade på blodfläcken utan att bry sig om fotavtrycken omkring sig. Omedveten om att tändstickan brann nedåt tills den nådde hans fingrar så han måste släppa den. Han ville tända en ny men kunde inte förmå sig att göra det. Han gick lite ostadigt ut ur tornet och lutade sig mot muren i det varma solljuset. Han försökte reda ut sina tankar. Han måste ha funderat för mycket på det förflutna och hans inbildning hade fått alldeles för mycket näring. Tornet var trots allt helt öppet. En kanin eller något annat djur kunde ha gömt sig där och en vessla kunde ha kastat sig över det. Det var möjligt att en uggla hade flugit ner genom öppningen i taket och fångat en skogsmus eller något liknande. Fast han måste medge att blodfläcken verkade för stor för en sådan förklaring. Dessutom fanns inga spår av fjädrar eller pälshår som borde finnas kvar på platsen. Efter en stund gick han beslutsamt in i tornet igen och tände en ny tändsticka. Han sökte efter något som kunde bekräfta hans teori. Där fanns ingenting. Det fanns inga tecken till en strid som kunde förklaras som en av naturens vardagliga tragedier. Å andra sidan fanns inte heller till något annat. Det var bara en fläck av något som tycktes vara blod på en plats där det inte borde finnas något sådant. Duart försökte se nyktert på det utan att förbinda det med den ohyggliga drömmen som hade exploderat i hans medvetande när han konstaterade att fläcken var blod. Det var ofrånkomligt att fläcken var en sådan som kunde ha uppstått när blod droppade från en viss höjd. Dewart blev obehaglig till mods när han tvingades medge det. Därefter måste han också medge att han varken kunde förklara detta eller sin dröm. Han kunde inte förklara ett växande antal obetydliga men mycket egendomliga händelser som allt oftare hade inträffat på sista tiden. Han gick ut igen och gick bort från tornet runt träsket och till huset. Han undersökte sina lakan och hittade bruna fläckar efter blodet på hans vrister. Han nästan önskade att han hade skrapat sig så illa att det kunde förklara blodfläcken i tornet. Han bäddade med nya lakan och kokade sedan en stor kanna starkt kaffe. Han var fortfarande tankfull, nu mer än någonsin eftersom han för första gången insåg att han än drogs i ena riktningen och en i den andra som om han hade splittrats i två personligheter. Det var hög tid, tänkte han att kusin Stephen Bates kom till honom eller vem som helst som kunde erbjuda sällskap för en tid. Men knappt hade han kommit till den slutsatsen förrän han fann sig protestera mot den med en energi som totalt stred mot hans natur. Slutligen övertalade han sig själv att fortsätta genomgången av godset och undvek omsorgsfullt att läsa fler brev eller dokument som kunde stimulera hans fantasi så han utsattes för ännu en mardröm. Sent på eftermiddagen hade han återvunnit sin vanliga livsglädje så mycket att han vågade vara som vanligt igen. Han slog sig ner och knäppte på radion för att lyssna på ett musikprogram men fick istället in ett nyhetsprogram. Han lyssnade med ett halvt öra. En talesman för Frankrikes regering hade förklarat vad man ansåg borde göras med Särområdet och en brittisk statsman hade offentliggjort ett ljuvligt tvetydigt motförslag. Rykten om svält i Sovjet och Kina. Sådana kom och gick hela tiden, tänkte han. Massachusetts guvernör var sjuk. En telefonrapport från Arkham. Han retade på sig. Citat. Vi har inte lyckats få bekräftelse än men ett försvinnande har rapporterats från Arkham. En bonde i Dunwich har meddelat att Jason Osborne, en medelålders bonde i regionen, har försvunnit under natten. Enligt sagesmannen hörde grannarna ett starkt oväsen men inga förklaringar har givits. Mr Osborne var inte en förmögen man, han levde ensam och man tror inte att det rör sig om en kidnapping." Slutsitat. En förfärad röst höjdes i Ambrose Stewarts medvetande. Han greps av en sådan fasa att han bokstavligen kastade sig från schäslongen där han satt och knäppte av radion. Sedan satte han sig och började nästan utan att tänka skriva ett brev till Stephen Bates där han förklarade att han behövde sällskap och bad honom komma till varje pris. Så fort han hade skrivit det begav han sig iväg för att posta det men för varje steg kände han en större drift att vänta med brevet. Fundera på saken, tänka om. Det krävdes en våldsam självövervinnelse för att köra till Arkham och lämna in brevet till Stephen Bates på postkontoret i denna stad vars gamla brutna tak och blinda fönster tycktes kura sig samman och hångrina mot honom med ohygglig frändskap när han passerade dem. Andra kapitlet Steven Bates berättelse. Ivern och enträgenheten i det brev jag fått från min kusin Ambrose Duart gjorde att jag kom till Billingtons hus inom en vecka. Efter min ankomst inträffade en serie händelser som efter en mycket prosaisk början kulminerade i de omständigheter som har förmått mig att skriva denna fantastiska skildring och lägga den till de fragmentariska uppgifter och noteringar som Ambrose har skrivit ner. Jag sa att det hela hade en prosaisk början men det är inte helt riktigt. Jag borde snarare säga att de var prosaiska i jämförelse med det som senare hände i och i närheten av huset i Billingtons skog. Händelserna verkar kanske helt fristående men jag fann att de i själva verket ingick i ett stort mönster som sträckte sig utanför tid och rum. Tyvärr var det inte lätt att inse det i början. När jag först kom ut till min kusin trodde jag att han höll på att bli galen. Men det som jag först trott vara schizofreni eller personlighetsklyvning visade sig senare vara något helt annorlunda och långt mer förfärligt. Splittringen av Ambroses personlighet gjorde mina egna forskningar mycket svåra. För han var ibland vänlig och samarbetsvillig ibland undanglidande och fientlig. Detta märktes redan i början. Den man som hade skrivit det vädjande brevet till mig var en man som uppriktigt begärde och behövde hjälp med att reda ut ett problem som han ställts inför. Men den man som mötte mig i Arkham när jag hade telegraferat att jag var på väg var kylig, försiktig och mycket oberörd. Han viftade bort problemen och försökte ända från början se till att jag inte stannade längre än två veckor, helst kortare tid. Han var artig och till och med förekommande men det fanns hos honom en egendomlig återhållsamhet som inte stämde med tonfallet i det rop på hjälp han hade sänt mig. När jag fick ditt telegram förstod jag att du inte hade fått mitt andra brev, sa han när han tog emot mig på järnvägsstationen i Arkham. Om du skickade ett har jag inte fått det. Han ryckte på axlarna och sa bara att han hade skrivit för att lugna mig beträffande hans tidigare brev. Sedan antydde han att han hade löst sina problem utan min hjälp fast han naturligtvis var glad att jag hade kommit. Jag kunde inte skaka av mig en känsla av att han inte var helt uppriktig. Han kanske trodde att han talade sanning, men jag var inte säker på det. Jag sa bara att jag var glad att hans problem inte längre var så besvärande. Detta tycktes göra honom lättad. Han slappnade av och fällde en del kommentarer om landsbygden längs Aylesbury Pike. Det förvånade mig eftersom jag inte trott att han bott tillräckligt länge i Massachusetts för att veta så mycket om naturen och historien i regionen. En region som hade varit koloniserad betydligt längre än flertalet andra delar av New England. En region som omfattade den egendomliga staden Arkham vars urgamla hus och gränder lockade till sig arkitektstuderande från långt håll och som också innefattade glömda och förfallna områden som Dunwich och inte långt därifrån den ökända hamnstaden Innsmouth. En region som har givit upphov till många smygande rykten om mord, egendomliga försvinnanden, sällsamma och ohyggliga händelser som myndigheterna helst glömde av fruktan för vad utredningar kunde avslöja om ting som man helst borde glömma. Vi körde ut till huset, vilket jag fann i lika gott skick som förra gången jag såg det, ungefär 20 år tidigare. Faktiskt i lika gott skick som det varit så länge jag kunde minnas det och min mor före mig. Ett hus som visade spåren av tidens tand långt mindre än hundratals andra hus som var betydligt yngre och blivit betydligt mer omvårdade. Dessutom hade Ambrose restaurerat det en hel del, även om bara lite ny färg hade givits fasaden som höjde sig med ett svunnet sekels värdighet med sina fyra infällda pelare och den centralt placerade porten i en utsökt inramning. Byggnadens inre var lika perfekt som dess yttre. Ambrose hade inte tillåtit några nymodigheter som stred mot husets karaktär och resultatet var lika charmerande som jag hade förväntat mig. Överallt observerade jag spår av min kusins intresse för saker som han knappt nämnt för mig när vi träffades i Boston. Först och främst släktforskning. Detta märktes främst på de gulnade dokumenten i biblioteket och de gamla böcker som han tagit ner från bokhyllorna. När vi kom in i biblioteket lade jag märke till det andra av de märkliga fakta som senare skulle få så stor betydelse för mina forskningar. Jag såg att Ambrose ofrivilligt och med en blandning av oro och förväntan kastade en blick mot det blynfattade fönstret högt uppe på en vägg. När han såg bort observerade jag återigen denna blandning av två motsatta känslor, både lättnad och besvikelse. Det var nästan kusligt. Jag sa emellertid inget utan tänkte att Ambrose snart skulle återkomma till det sinnestillstånd han hade när han skrev till mig, antingen det skulle dröja en dag eller en vecka. Det kom fortare än jag hade trott. Vi ägnade kvällen åt småprat och jag märkte att Ambrose var mycket trött eftersom han uppenbarligen hade svårt att hålla sig vaken. Jag sa att jag själv var trött och gladde honom genom att gå till mitt rum som han hade visat på när vi kom till huset. I själva verket var jag långt ifrån trött. Jag lade mig inte utan satt en stund upp och läste. Först när jag hade tröttnat på den roman jag tagit med mig släckte lampan och jag gjorde det tidigare än jag egentligen önskat för jag kunde inte vänja mig vid frånvaron av elektricitet. När jag tänker tillbaka måste det ha varit kring midnatt. Jag klädde av mig i mörkret, vilket inte var helt ogenomträngligt, för månskenet föll in i ett hörn av rummet och spred ett svagt skimmer överallt. Jag hade bara delvis klätt av mig när jag plötsligt hörde ett rop. Jag visste att min kusin och jag var ensamma i huset. Jag visste att han inte väntade något besök. Jag insåg omedelbart att det antingen var min kusin som hade skrikit eller någon annan och om det inte var han måste det vara någon som trängt sig in. Jag lämnade utan tvekan rummet och rusade ut i korridoren. Jag såg en vitklädd skepnad som gick ner för trappan och skyndade efter den. I det ögonblicket hördes ropet igen och jag hörde det tydligt. En serie meningslösa gutturala ord. Samtidigt kände jag igen rösten och dess ägare. Det var min kusin Ambrose och han gick uppenbarligen i sömnen. Jag grep lätt men bestämt i hans arm för att leda honom tillbaka till hans säng, men han gjorde oväntat starkt motstånd. Jag släppte mitt grepp och följde efter honom, men när jag såg att han tänkte gå ut i natten grep jag återigen tag i honom och försökte vända honom. Återigen stretade han emot med stor kraft, i själva verket så våldsamt att det förvånade mig att han inte vaknade. Slutligen lyckades jag ändå vända honom och leda honom upp för trappan till hans rum där han utan vidare protester lade sig. Jag var både road och lite bekymrad. Jag satt en stund vid sängen i hans rum vilket var samma kammare som använts av den avskydde Elijah, vår gemensamme förfader. Från min plats kunde jag se ut genom fönstret och när jag gjorde det fick jag ett mycket egendomligt intryck av att ett slags ljusskimmer som från ett skymt ljus med oregelbundna mellanrum lyste från det konformade taket på det gamla stentornet. Jag kunde inte avgöra om det var någon slags reflex av månskenet i taket trots att jag betraktade fenomenet ganska länge. Slutligen lämnade jag min kusins rum. Jag var fortfarande klarvaken. Den lilla utflykten hade om möjligt gjort mig mer vaken än tidigare. Jag lämnade både hans och min dörr lite öppen för att kunna höra om han ställde till med något. Han gick inte mer i sömnen. Istället började han muttra och mumla i sömnen och jag började snart lyssna på honom. Det han sa var även nu helt obegripligt för mig. Jag bestämde mig för att skriva ner hans ord och flyttade mig in i månljuset för att slippa tända lampan. Det mesta var förvirrat och omöjligt att tyda, men ibland kom begripliga ord och meningar, begripliga i så då att de verkade vara fullständiga meningar, hur konstlad och onaturlig min kusins röst än lät. Jag hörde sju sådana meningar och var och en av dem kom efter ungefär fem minuters muttrande, slängande och vridande. Jag antecknade dem så gott jag kunde och korrigerade nedteckningarna efteråt för att göra dem tydligare. Ambrose muttrade alltså följande meningar, avbrutna av perioder med förvirrat mummel. Citat. För att frammana Jagi Suthot ska du invänta solen i det femte huset med Saturnus i tredje sedan ska du rita upp pentagrammet i eld medan du trefalt mässa den nionde versen, vilken varje allhelgonanatt avlar tinget i rymden utanför den port vars väktare Jogisothot är. Han äger vetandet, han vet var det gamla fordom kom in och han vet var det åter skall komma in. Det förflutna, nuet, framtiden, allt är ett och samma för honom. Åh, åh, lukten, lukten! Aj, aj, nyare Lathartep! Den anklagade Billington förklarade att han inte förorsakat några ljud, vilket genast gav upphov till ett mäktigt kacklande och skrattande, som lyckligtvis endast han kunde höra. Det är ej dött som för evigt vilar och i evigheten bryts även dödens pilar. I sitt hus i Rlae, i sitt stora hus i Rlae vilar han, icke död, utan sovande." Slutsitat. Detta sammelsurium följdes av djup tystnad och sedan ljudet av min kusins regelbundna anhämtning, vilket sade mig att han till slut hade försunkit i en lugn och naturlig sömn. Mina första timmar i Billingtons hus fylldes alltså av en mängd motsägelsefulla intryck. Det skulle fortsätta så. Jag hade knappt hunnit lägga undan mina anteckningar och lagt mig i sängen för att sova, fortfarande med min och Ambroses dörrar öppna, när jag hörde ljudet av en dörr som slängdes upp och såg Ambrose stå vid min säng med handen utsträckt för att väcka mig. Ambrose, utbrast jag. Vad är det? Han darrade och rösten skar sig. Hör du? Stammar han. Hör vad? Lyssna! Jag lyssnade. Vad hör du? Vinden i träden. Han skrattade vast. Deras röster väser i vinden och deras medvetande mässar i jorden. Vinden, är det bara vinden? Bara vinden, sa jag bestämt. Har du haft en mardröm, Ambrose? Nej, nej, skrek han. Inte natt. Den bara började, sedan avbröts den. Någon avbröt den och jag var tacksam för det. Jag visste vad som hade avbrutit den och var också tacksam men jag sa inget. Han satte sig på sängkanten och lade tillgivet handen på min axel. Jag är glad att du är här, Steven. Men om jag skulle säga något till dig som inte tyder på det ber jag dig att strunta i det. Ibland är det som om jag inte är mig själv. Du har arbetat för hårt. Kanske det. Han lyfte huvudet och i det svaga återskenet från månljuset såg jag nu hur spänt hans ansikte var. Han lyssnade igen. Nej, nej, sa han. Det är inte vinden i träden. Det är inte ens vindarna bland stjärnorna. Det är något längre bort, något från utsidan, Steven. Kan du inte höra det? Jag hör ingenting, sa jag milt. Och om du kunde sova skulle du kanske inte heller höra något. Sömn är meningslös, sa han gåtfullt nästan viskande som om han fruktade att någon skulle höra honom. Sömn är värre. Jag gick bort till fönstret och öppnade det. Lyssna, sa jag. Han kom fram till mig och lutade sig mot fönsterbrädet. Bara vinden i trädkronorna, inget annat. Han suckade. Jag ska berätta för dig imorgon, om jag kan. Du kan berätta när du vill, varför inte nu? Nu? Han kastade en blick över axeln på ett sätt som gav förfärande antydningar. Nu? upprepade han häst, Sedan mumlade han. Vad gjorde Elia i tornet? Hur besvor han stenarna? Vad kallade han ner från bergen eller himlen? Jag vet inte vad det var. Och vad var det som lurade och på vilken tröskel? Efter dessa egendomliga frågor såg han mig i ögonen och skakade på huvudet. Du vet inte. Ingen vet. Men något händer här och jag fruktar vid Gud att det var jag som startade det på något sätt som jag inte förstår. Därefter vände han sig om, sa korthugget godnatt Steven och återvände till sitt rum. Jag stod förvirrad kvar vid det öppna fönstret. Var det verkligen bara vindens röst som hördes från skogen? Min kusins egendomliga uppträdande hade skakat om mig så jag började tvivla på mina sinnen. Och plötsligt när jag stod där och kände den friska vinden mot min kropp blev jag medveten om en hastigt växande känsla av betryck, av en förkrossande förtvivlan, en vidrighet, en tjutande onska runt detta skogsinramade hus. En slingrande, klibbig skamlighet som hörde hemma i människosjälens allra djupast och mest stinkande gömslen. Det var inte enbart inbildning. Det var något påtagligt, för jag var medveten om den kyliga luftströmmen från fönstret som en kontrast. Denna ondska, detta äckel, denna fasa välde in likt ett moln i rummet. Jag kände den strömma ut ur väggarna som en osynlig dimma. Jag lämnade fönstret och gick ut i korridoren. Det var likadant där. Jag gick ner för trappan i mörkret. Inget förändrades. Överallt i huset lurade en urgammal ondska och det måste vara denna som hade påverkat min kusin. Det krävdes alla mina krafter för att skaka av mig denna tunga förtvivlan. Det krävdes medvetna ansträngningar för att slå tillbaka den fasa som kastade sig ut ur väggarna. Det var en kamp mot något osynligt som var dubbelt så starkt som en kroppslig motståndare och när jag återkom till mitt rum var jag ovillig att somna eftersom jag i sömnen skulle kunna falla offer för denna smitta som försökte infektera allt inom räckhåll, så som den hade infekterat detta gamla hus och dess nye invånare, min kusin Ambrose. Jag låg därför i ett slags halvslummer under en timme, varefter känslan av lurande fasa, av vidrighet och äckel drog sig tillbaka och försvann lika plötsligt som den hade kommit. Nu hade jag emellertid uppnått ett ganska behagligt tillstånd och försökte inte försjunka i djupare sömn. I gryningen steg jag upp, klädde mig och gick ner till bottenvåningen. Ambrose hade ännu inte kommit ner och detta gav mig en möjlighet att granska en del av papperen i biblioteket. De var av olika slag, men inga personliga handlingar som exempelvis brev till Ambrose. Där fanns vad som tycktes vara tidningsnotiser om egendomliga händelser, speciellt händelser som hade med Elijah Billington att göra. En med åtskilliga noteringar försedd skildring av något som inträffat när nationen var ung centrerat kring en person som kallades Richard Bellingham eller Bollingham och som i min kusins handstil hade noterats som R. Billington. Där fanns aktuella tidningsurklipp rörande två försvinnanden i Dunwich, vilka jag läst om som hastigast i Boston-tidningarna innan jag reste till Arkham. Jag hann bara kasta en blick på denna märkliga samling innan jag hörde min kusin röra sig på övervåningen och avbröt granskningen för att istället invänta honom. Jag hade ett skäl att vänta här, för jag ville observera Ambroses reaktion när han såg på det blynfattade fönstret. Som jag delvis hade förväntat mig såg han sig ofrivilligt om över axeln när han kom in i rummet. Emellertid kunde jag inte avgöra om denna morgons Ambrose var den man som hade mött mig i Arkham eller den andra och mer bekante kusin som talat till mig i mitt rum under natten. Jag ser att du är uppe, Steven. Jag ska ordna kaffe och rostat bröd. Det finns en dagstidning någonstans. Jag måste förlita mig till lantbrevbäraren här ute som du förstår. Jag kommer inte till stan så ofta och inget tidningsbud vill cykla ända hit. Inte ens om det inte hade varit... Han avbröt sig. Om det inte hade varit vad då? Frågade jag. Om det inte hade varit för det rykte huset och skogen har. Naturligtvis. Känner du till det? Jag har hört en del. Han såg uppmärksamt på mig och jag märkte att han befann sig i ett dilemma, vilket återigen tyder på att det fanns något som han gärna ville berätta för mig men inte vågade, eller som han av någon obekant anledning var ovillig att uttrycka i ord. Sedan vände han på klacken och lämnade rummet. För ögonblicket var jag varken intresserad av tidningen, som var två dagar gammal, eller det andra pappren och dokumenten, Istället ägnade jag mig åt det stora fönstret. Av någon anledning var min kusin rädd för detta fönster, samtidigt som han gladdes åt det. Eller rättare sagt, som jag hade observerat, en del av honom var rädd för det och någon annan del av honom gladdes. Det var inte osannolikt att den del av min kusin Ambrose som fruktade fönstret var den sida av honom som jag hade sett i mitt rum på natten medan den andra delen var den som hade jagat honom i sömnen strax innan. Jag betraktade fönstret ur olika vinklar. Mönstret med dess koncentriska cirklar och utstrålande linjer och pastellfärgade glasytor samt den helt färglösa ytan i mitten liknade inte något jag tidigare hade sett. Så Såvitt jag visste fanns inget sådant i något av de målade fönstren i de europeiska katedralerna eller de nordamerikanska kyrkorna, vare sig i mönster eller färger. För de här färgerna skilde sig från andra målade fönster genom att de var utomordentligt harmoniska och tycktes tona över i varandra trots att glasytorna hade många olika nyanser av gult, blått, grönt och lavendel mycket ljusa i ytterkanterna och mycket mörka, nästan svarta, nära det centrala ögat av färglöst glas. Det var nästan som om färgen antingen hade sköljts bort från fönstrets centrum eller sköljts inåt från periferin för att bilda den mörka ringen runt centrum och färgerna var så skickligt blandade att man lätt fick för sig att färgerna rörde sig som om de fortfarande rann inåt och blandades. Men det var uppenbarligen inte detta som skrämde min kusin. Ambrose skulle definitivt ha avslöjat den där optiska effekten lika snabbt som jag och han skulle inte heller ha oroats av den skenbara rörelsen hos de blyinfattade glascirklarna som också tycktes röra sig om man tittade tillräckligt länge på fönstret. För mönstret var skickligt utformat, uppenbarligen av en expert på olika metoder att lura ögat. Jag blev snabbt medveten om dessa fenomen, vilka lätt kunde förklaras, men när jag fortsatte att granska detta märkliga fönster blev jag obehagligt medveten om något annat, som inte kunde förklaras lika lätt. Detta var att jag ibland anade en vy eller ett porträtt som utan förvarning uppenbarade sig i fönstret, inte som om det lades över fönstret, utan som om det växte fram ur det. Jag förstod genast att det inte kunde vara ett trick av solljuset, för fönstret vett åt väster och låg vid denna tidpunkt helt i skuggan, med hela huset mellan sig och solen. Dessutom konstaterade jag efter att ha klättrat upp på bokhyllan och tittat ut genom det runda mittpartiet av färglöst glas, att det inte fanns något i närheten som kunde reflektera solljus mot fönstret. Jag såg spänt på fönstret men utan att se något tydligt. Jag kunde inte skönja en fullständig bild men det stod helt klart att det var något speciellt med fönstret och jag bestämde mig för att undersöka det omsorgsfullt vid en tidpunkt då ljuset från solen eller månen lockade fram glasets dolda hemligheter. Min kusin ropade från köket att frukosten var färdig och jag lämnade fönstret eftersom jag hade gott om tid att utföra mina undersökningar. Jag tänkte inte återvända till Boston förrän jag hade tagit reda på vad som hade gjort Ambrose så mycket att han inte ville eller vågade erkänna det. Jag ser att du har grävt fram en del av historierna om Elijah Billington, sa jag utan omsvep när jag satte mig vid bordet. Han nickade. Du känner ju till att jag är intresserad av släktforskning och gammal arkitektur. Har du något att bidra med? som har med dina forskningar att göra? Ja. Jag skakade på huvudet. Tyvärr inte. De där papperen kanske kan ge mig några idéer. Har du något emot att jag tar mig en titt på dem? Han tvekade. Han hade uppenbarligen en hel del emot det men det var lika uppenbart att han inte ville förbjuda mig att titta på det jag redan hade sett även om han inte visste hur mycket jag hade läst. Du kan titta på det hur mycket du vill, sa han lätt. Jag har inte fått ut så mycket av det. Han tog en klunk kaffe och såg tankfullt på mig. Faktum är, Steven, att jag har snäjt in mig i det här och jag kan inte få någon ordning eller reda på det. Samtidigt har jag en oerhört stark känsla av att här försigår sällsamma och ohyggliga saker. Saker som kan förhindras, om man bara vet hur. Vilka saker? Jag vet inte. Du talar i gåtor, Ambrose. Ja, nästan skrek han. Alltsammans är en gåta. Det är en herva av gåtor. Jag kan varken hitta början eller slut. Jag trodde att det hade börjat med det men det tror jag inte längre och jag har ingen aning om hur det kommer att sluta. Var det därför du bad mig komma? Jag blev glad att nu se den kusin som talat till mig i mitt rum. Han nickade. I så fall borde jag kanske få veta vad du har gjort. Han glömde sin frukost och började berätta. Det stormade ur honom allt som hänt sedan han kom hit. Han berättade inget om sina aningar och sa det. De hörde inte hemma i en genomgång av händelserna. Han summerade eller beskrev kortfattat det dokument han hittat. Leibens dagbok, tidningsnotiserna om Elias problem med Arkhams invånare för mer än hundra år sedan. Pastor Ward Phillips brev och så vidare. Men allt detta måste läsas, påpekade han innan jag kunde förstå allt han hade upptäckt. Det var verkligen en gåta precis som han sagt. Men även jag ansåg att han hade råkat hitta delar av ett väldigt pussel där varje liten bit passade in, hur fristående den än verkade vara. Och för varje detalj han berättade blev jag mer förfärad inför den ohyggliga fälla som min kusin Ambrose tycktes ha hamnat. Jag försökte lugna ner honom och övertalade honom att äta sin frukost. Dessutom försökte jag intala honom att inte låta grubblet över gåtan bli en besatthet som upptog all hans tid. Omedelbart efter frukosten gav jag mig i kast med att läsa allt det Ambrose hade tagit fram eller antecknat i samma ordning som han själv hittat det. Det tog mig drygt en timme att gå igenom allt det Ambrose hade lagt fram och ytterligare tid att smälta det jag läst. Det var verkligen en härva av gåtor som Ambrose hade sagt men det gick att dra vissa allmänna slutsatser av det egendomliga, skenbart enskilda fakta som fanns i papperen. Det grundläggande faktum som vi inte kunde komma ifrån var att Elijah Billington och Richard Billington före honom, eller borde man kanske säga Richard Billington och sedan Elijah, hade sysslat med något hemlighetsfullt vars natur vi inte kunde avgöra med ledning av det tillgängliga bevisen. Möjligen var det något ont, men för att medge detta måste man stödja sig på lokala vittnens vidskeplighet, lösa rykten och legendbildningar som förstorade någon trivial händelse bortom alla proportioner. Samtida prat tydde på att Elijah Billington var avskydd och fruktad till stor del på grund av att folk i trakten inte fått tillfredsställande förklaringar till det ljud som nattetid hade hörts i hans skog. Å andra sidan kom pastor Ward Phillips, bokanmälaren John Droven och sannolikt också den tredje i den trio som besökte Laya Billington, Deliverance Westrip, inte från trakten. Minst två av dessa herrar var övertygade om att Elijah Billington sysslade med någon slags svartkonst. Men vilka bevis fanns det som kunde styrka detta? Det fanns enbart indicier som snabbt kunde summeras. Det hade förekommit oförklarliga ljud som liknade skrik från något djur i skogen runt Billingtons hus. Billingtons främste vedersakare John Druven försvann under omständigheter som liknar andra försvinnanden i trakten och hans kropp återfanns också under liknande omständigheter. Det hade alltså förekommit en del försvinnanden och de försvunna personernas lik hade hittats lång tid senare samtidigt som allt tydde på att döden hade inträtt kort tid innan kroppen hittades. Inga förklaringar gavs till de veckor och månader som gått mellan försvinnande och upptäckt. Droven hade efterlämnat ett brev där han påstod att Elia hade lagt något i den mat han hade givit de tre männen som besökte honom, inte bara för att påverka deras minne utan också för att kalla Droven tillbaka till sig eller åtminstone göra honom oförmögen att motstå befallningen när den kom. Detta antyder naturligtvis att trion verkligen såg något. Men det var inte bevis, åtminstone inte juridiskt bindande bevis. Så mycket var bekant på Elia Billingtons tid. En genomgång av fakta, antydningar och aningar då och senare gav emellertid en bild som skilde sig åtskilligt från Elia Billingtons ivriga och ganska fräcka bedyranden av sin oskuld inför Druens och andras anklagelser. Även om man inte visste något definitivt om Elias verksamhet pekade tillgängliga fakta i en överraskande, för att inte säga skrämmande riktning. Om man lade samman allt, utan att ta hänsyn till tidpunkterna, väcktes ohyggliga aningar. Det första av dessa fakta fanns i Elijah Billingtons egna ord när han angrep John Rovens anmälan av pastor Ward Phillips bok, undergörare i New Englands kanan. Citat, ”Att det finns ting som det är klokast att låta vara i fred och inte nämna högt”, citat. Förmodligen visste Elijah Billington vad han talade om, som Ward Phillips skrev i sitt genmäle. I så fall fick pojken Labans anteckningar i dagboken en extra tyngd. Dagboken visade att Elijah Billington verkligen hade sysslat med något i skogen. Det var knappast tänkbart att det rört sig om smuggling som min kusin Ambrose trodde. För det skulle ha varit rent vanvett att låta smuggling åtföljas av ljud av det slag som beskrevs både i Akams tidningar och i pojkens dagbok. Nej, det var något betydligt mer otroligt och det fanns en skrämmande parallell mellan en av pojkens noteringar och mina egna upplevelser det senaste dygnet. Pojken hade skrivit att han upptäckt indianen Quamis som stod på knä och citat, ”talade med hög röst på ett språk som jag inte förstod men det lät som Naleito eller narlotep, slutsitat. Under den gångna natten hade jag väckt som min kusin som ropat ”Ieh, nyarlatutep!” i sömnen. Jag kunde inte komma ifrån att det var samma ord. Det fanns alltså något i indianens uppträdande som tydde på avgudadyrkan men det var ofrånkomligt att indianerna ofta dyrkade vad som helst som de inte kunde förstå. Samma sak gällde en gång i tiden vissa afrikanska stammar som dyrkade fotografier eftersom de var obegripliga för dem. Dagboken väckte också en annan fråga. Det föreföll mig som om de utrivna sidorna överensstämde ungefär med den tid då de tre personerna i undersökningskommissionen besökte Elijah Billington. I så fall hade pojken kanske sett och noterat något som kunde förklara vad som egentligen hänt. Och hans far kanske hade upptäckt vad han skrivit och förstört det. I så fall borde Elia ha förstört hela dagboken. Om han verkligen ägnade sig åt någon slags förbjuden verksamhet i skogen var dagboken farlig för honom. Ändå kom de intressantaste partierna efter de utrivna sidorna. Elia kanske hade nöjt sig med att förstöra de farliga sidorna eftersom han ansåg att det som skrivits tidigare inte kunde användas som bevis mot honom, samt givit tillbaka boken till pojken, kanske med en förmaning att inte skriva mer om sådana saker. Det föreföll mig var det den troligaste förklaringen och det förklarade också hur det kom sig att boken funnits kvar eftersom de mest avslöjande anteckningarna inte gjorts förrän efter det Billington rivit ut de sidor han inte tyckte om. Det mest oroande av dessa olika fakta fanns emellertid i utdragen ur det märkliga dokument som kallades om ondskefullt häxeri utövat i New England av demoner i omänsklig skepnad. Citat. Sålunda säges att en Richard Billington som dels lockats av onda böcker och till dels av en gammal trollkarv bland de indiska vildarna i skogen satte upp en stor ring av stenar där han bad böner till djävulen, den stora draken, dägen och sjöng vissa magiska riter som är en vederstyggelse för skriften. Kort därefter visade han stor fruktan för något ting han nattetid kallat ner från himlen. Detta året skedde sju dråp i skogarna nära Richard Billingtons stenar." Slutsitat. Detta stycke väckte förfärande aningar, av två skäl. Richard Billington hade levt för nästan 200 år sedan. Ändå fanns uppenbara likheter mellan händelserna på hans tid och Elia Billingtons och mellan Elia Billingtons och vår. Det hade funnits en stencirkel på Elias tid och det hade också förekommit mystiska dödsfall. Fortfarande fanns resterna av en stencirkel och återigen stod vi inför vad som tycktes vara början till en serie dödsfall. Jag trodde inte att detta kunde vara tillfälligheter, hur mycket man än hänvisade till slumpen. Men, vad var det? Om det inte var tillfälligheter där fanns Elijah Billingtons instruktioner som tillhöll Ambrose Duart att inte ropa till bergen. Fanns det någon parallell till det ting han nattetid hade kallat ner från himlen som Richard Billington fruktat så mycket? Detta fanns kvar om man strök alla tillfälligheter och sammanträffanden. Detta var för osannolikt för att vara något sådant. Men det fanns en nyckel hur obegripliga Elias instruktioner än kunde vara hade han sagt att skälet till dem fanns citat, i de böcker som lämnats i det hus som är känt som Billingtons hus i den skog som är känt som Billingtons skog. Slutcitat. Kort sagt, här inom dessa väggar sannolikt i detta bibliotek. Det hela verkade otroligt. Om man utgick från att Elijah Billington hade sysslat med något som han inte ville att någon annan indian än indianen Quamis skulle känna till kunde man förmoda att han på något sätt hade röjt John Roven ur vägen. Han måste alltså ha ägnat sig åt förbjuden verksamhet. Dessutom var omständigheterna kring Drovens död sådana att man kunde undra en hel del över inte bara Alaya utan också över hur han hade dödat Droven på ett sätt som liknade dödsfallen i Dunwichs härad. Det hela gick logiskt från premissen att Alaya hade undanröjt Droven till slutsatsen att han också varit inblandad i de andra dödsfallen. Mönstret var detsamma. Men denna väg kantades av gissningar och förmodanden som krävde att den som ville vandra den måste befria sig från allt han tidigare hade trott. Om Richard Billington verkligen kallade ner något ting från himlen, vad var det då? Inget sådant ting var känt för vetenskapen. Såvida man inte rent teoretiskt kunde tänka sig att något besläktat med den utdöda Pterodaktylen hade existerat för ett par hundra år sedan. Men detta verkar ännu mindre sannolikt än den andra förklaringen. Vetenskapen hade redan avgjort att pterodaktylen inte längre existerade. Vetenskapen visste inte något om andra flygande ting. Å andra sidan hade ingen skrivit någonstans att tinget hade flugit. Hur hade det kommit ner från himlen? om det inte flög. Jag skakade förbryllat på huvudet och min kusin log lite nervöst när han i samma stund kom in. Är det för mycket för dig också, Steven? Om jag anstränger hjärnan för mycket med det? Ja. Men Elias instruktioner antyder att nyckeln till gåtan finns någonstans i böckerna här på hyllorna. Har du gått igenom dem? Vilka böcker, Stephen? Det finns ingenting att gå efter. Tvärtom, det finns en hel del. Nyar Latotep eller Narlatop eller hur det nu skrivs. Yogsotot eller Yogi Sothot. Återigen beroende på hur det skrivs. De namnen finns i Leibens dagbok, i Mrs Bishops prat, i breven från Jonathan Bishop och det finns också en del andra hänvisningar i Bishops brev som vi borde titta efter i de här gamla böckerna. Jag återvände till Bishops brev som Ambrose hade arkiverat tillsammans med det han hittat i tidningslägen rörande dödsfallen bland de personer som Bishop hade skrivit om. Även här fanns oroväckande paralleller som jag inte hade hjärta att nämna för Ambrose. Eftersom han verkade nedslagen och glåmig av brist på sömn men det gick inte att komma ifrån att personer som spionerat på Jonathan Bishop hade försvunnit och senare hittades döda och att samma sak hade hänt med John Droven som snokat i Elia Billingtons verksamhet. Och vad man än ansåg om det trovärdiga i allt det som påståtts ha hänt gick det inte att komma ifrån att de personer som Jonathan Bishop skrivit om verkligen hade försvunnit. För det stod om detta i tidningarna. Jag vet ändå inte var jag ska börja, sa min kusin Ambrose när jag tittar upp igen. Alla de här böckerna är gamla och många är svårlästa. Jag tror att en del av dem är inbundna handskrifter. Oroa dig inte, vi har gott om tid. Vi behöver inte göra allt idag. Detta tycktes göra honom lättad och han öppnade munnen för att säga något när det knackade på ytterporten och han skyndade ut för att öppna. Jag hörde att han släppte in någon och gömde hastigt undan det papper jag ägnat mig åt. Emellertid släppte han inte in besökarna, två personer, i biblioteket. Efter en halvtimme släppte han iväg dem och återkom till mig. Det var två poliser, sa han. De utreder dödsfallen som har inträffat, försvinnandena, vid Dunwich. Det tycks vara något förfärligt. Om alla kommer att hittas i samma skick som den första blir det något som folk inte glömmer i brådrasket. Jag anmärkte att Dunwich var ganska ökänt. Men varför kom polisen hit Ambrose? Folk tycks ha hört ljud, skrik, sa han. Och eftersom vi inte är långt från stället där Åsborn försvann tänkte han att jag kanske hade hört något. Det hade du förstås inte gjort. Verkligen inte. Han tycktes inte observera de skrämmande likheterna mellan det som hänt för mer än hundra år sedan och detta. Åtminstone nämnde han inget. Jag tyckte det vore bäst att inte påminna honom om det och bytte samtalsämne. Jag sa att jag hade lagt undan papperen och föreslog att vi skulle ta en promenad före lunch. Den friska luften skulle göra honom gott. Han tackade snabbt ja. Vi gick alltså ut. En frisk vind hade blåst upp, fylld av föraningar om den annalkande vintern. Löv föll från de gamla träden och när jag såg på dem erinrade jag mig den vördnad de gamla druiderna hade haft för träd. Men detta var bara en flyktig tanke, utan tvivel väckt av mitt intresse för cirkeln av upprättstående stenar vid det runda tornet. För min föreslagna Promenad var bara ett sätt att komma till tornet i sällskap med min kusin, eftersom jag inte ville att jag speciellt ville undersöka det. Jag valde medvetet en ordentlig omväg, undvek träskmarkerna mellan huset och tornet och nådde tornet söderifrån, längs den uttorkade flodbädden. Min kusin kommenterade ibland trädens utomordentliga ålder och nämnde flera gånger att det ingenstans fanns en stubbe eller stam som bar spår av yxa eller såg. Jag kunde inte avgöra om det fanns stolthet eller fruktan i hans röst. Jag sa att de gamla ekarna liknade druidiska träd och han gav mig en skarp blick. Vad visste jag om druiderna? undrade han. Jag svarade att jag visste ganska lite. Trodde jag att det kunde finnas någon gemensam grund till en del av de religiösa trosföreställningarna, exempelvis druiderna? Det hade inte fallit mig in och jag sa det. Alla myter hade naturligtvis en hel del gemensamma drag. Alla hade uppstått ur fruktan för det okända och vi har alltid haft mytskapare bland oss men man måste skilja mellan mytologi och religiösa trosföreställningar, liksom mellan vidskepelse och legender å ena sidan och etiska och moraliska principer å den andra. Han kommenterade inte detta med ett ord. Vi promenerade en stund under tystnad, sedan inträffade något mycket egendomligt. Det hände precis när vi kom fram till den uttorkade flodbädden Ah, ha, sa han med en hes röst som inte liknade hans normala tonfall. Här är vi vid Misquamakers. Vad då? frågade jag och såg förvirrat på honom. Han såg på mig och blicken fokuserades långsamt. Han stammade. Vad var, vad var det du sa, Steven? Vad sa du att den här floden hette? Han skakade på huvudet. Det har jag ingen aning om. Men du sa det alldeles nyss. Det är omöjligt. Jag visste inte att den någonsin hade haft ett namn. Han verkade uppriktigt förvånad och lite arg. Jag märkte det och stod inte på mig. Jag sa att jag kanske hade hört fel eller att min inbildning kanske hade rusat iväg med mig. Ändå hade han haft ett namn på det vattendrag som en gång runnit här. Och det namn han givit det lät mycket likt det som den gamle trollkaren haft hos Wampanoag-indianerna. Den gamle medicinman som påstods ha besegrat och fjättrat det ting som hade förföljt Richard Billington. Händelsen berörde mig mycket illa. Jag hade redan mina aningar om att min kusin var inblandad i saker som var betydligt allvarligare än han eller jag förstått. Detta nya avslöjande gjorde att aningen förstärktes till övertygelse. Men jag skulle snart få ännu påtagligare bekräftelser av mina misstankar. Utan att byta fler ord följde vi den uttorkade flodbädden och kom snart fram genom buskvegetationen till tornet en ö av grus och sand plus stenarna som låg i en ojämn cirkel runt tornet. Min kusin hade talat om dessa stenar som druidiska, men jag såg genast att de inte kunde vara det, eftersom de inte hade några av de drag man till exempel finner i stensättningen i Stonehenge. Ändå bar denna stencirkel, som nu till stor del var vittrad eller uppslukad av många seklers avlagringar, omisskännliga spår av att ha uppförts av människor. Den tycktes ha formats i ett bestämt syfte och som inramning åt tornet, vilket jag vid min granskning fann vara exakt som jag förväntat mig efter läsningen av de gamla dokumenten. Jag hade sett och undersökt detta torn många gånger tidigare. Men när jag steg in i stencirkeln var det som om detta vore mitt första besök. Jag förmodar att det berodde på att jag nyss hade läst det material som Ambrose samlat ihop. Men till en del berodde det också på en påtaglig förändring av stämningen. Jag blev omedelbart medveten om den. Medan tornet ända till nu hade framstått som en gammal relik från en tid som försvunnit i ett dimmet förflutet var jag nu plötsligt övertygad om att det befann sig helt utanför vår tid. Det kanske hängde samman med vetskapen om dess ålder, men det var inte troligt, för stentornet som tidigare ofta hade framstått för mig som ett minne från forna tider var nu en skrämmande skepnad som föreföll oberörd av tidens flykt och tycktes utsända en tung liklukt. Ändå närmade jag mig tornet som om jag aldrig tidigare hade sett det och det krävdes sannoliken ingen fantasi för att känna att detta var ett helt obekant byggnadsverk. Jag kände mycket väl till stenmurarna men jag ville stå inne i tornet och granska de inhuggna tecknen längs trappan liksom de tecken som fanns i den nyare sten som min kusin hade lossat från taket. Det stod omedelbart klart att det tecken som upprepades längs hela trappan var en miniatyr av det som fanns i biblioteksfönstret. Däremot var tecknet i den frigjorda stenen helt olikt det. En stjärna istället för en cirkel, en rombo, en eldpelare eller något liknande istället för de utstrålande linjerna. Jag skulle just kommentera teckenraden längs trappan när min kusin dök upp i valvöppningen. Något i hans tonfall fick mig att stelna till. Har du hittat något? Det var inte bara ointresse i hans röst, det var fientlighet. Jag slut mig genast till att han återigen var den man som tagit emot mig på stationen i Arkham och som så uppenbart hade önskat att jag aldrig hade lämnat Boston. Jag kunde inte undgå att undra om hans närhet till tornet hade något med hans förändrade humör att göra. Men jag sa inget vare sig om vad jag trodde eller hade sett. Jag sa bara att tornet verkade mycket gammalt och tecknen uppenbarligen var mycket primitiva men utan mening. Och fast han gav mig en mycket mörk blick tycktes han bli fred så gick ut igen medan han muttrade att det var på tiden att vi återvände till huset. Det var snart dags att äta lunch och han ville inte bli försenad. Jag gav efter och följde honom utan protester medan jag glatt pratade om hans kulinariska talanger. Jag sa att han borde skaffa sig en bra kock för att slippa ett arbete som visserligen var trevligt men ändå måste bli tröttsamt i längden. Och när vi skymtade i huset föreslog jag obesvärat att vi skulle åka in till akram för att äta lunch på en restaurang där. Han gick med på detta med större beredvillighet än jag kunnat ana och en liten stund senare körde vi på Aylesbury Pike mot den gamla staden där jag hoppades komma ifrån min kusin för en stund och bege mig till universitetsbiblioteket för att ta reda på hur noga han hade varit när han skrev av notiserna om Malaya Billingtons verksamhet i Akams tidningar. Den möjligheten uppenbarade sig fortare än jag vågat hoppas för vi hade knappt ätit lunch innan Ambrose erinrade sig flera ärenden han borde ta hand om. Jag föreslog att jag skulle följa med honom men jag sa att jag hellre gick till biblioteket och hälsade på Dr. Armitage Harper som jag träffat ett år tidigare på ett vetenskapligt möte i Boston. När jag fått veta att Ambrose skulle vara upptagen ungefär en timme kom vi överens om att träffas på universitetstrappan vid den tiden. Dr Harper, som inte längre var i aktiv tjänst, hade ett arbetsrum på andra våningen i den byggnad som hyste Miscatanouch Library. Där fanns han tillgänglig för bibliofiler och andra som var intresserade av hans expertområde, Massachusetts historia. Han var en distingerad herre vars dryga 70 år inte framgick av den järngrå mustaschen och pipskägget och den uppmärksamma blicken. Trots att han bara träffat mig två gånger senast nästan ett år tidigare kände han igen mig efter bara ett ögonblicks tvekan och tycktes vara uppriktigt glad över att se mig. Han sa att han just gick igenom en bok av en herre från mellanvästern som rekommenderats honom men att han fann den ganska okoncentrerad. Långt ifrån en torrå, sa han leende och lät mig se att boken som han nu lade åt sidan var Sherwood Andersons Winesburg, Ohio. Vad för er till Arkham, Mr Bates? frågade han och lyfte sig tillbaka i stolen. Jag svarade att jag var på besök hos min kusin Ambrose Stewart. Men när jag märkte att namnet var helt obekant för honom tillade jag att min kusin var arvtagare till Billingtons egendom och att jag tog mig friheten att besöka doktorn med anledning av den saken. Billington är ett gammalt namn i den här delen av Massachusetts, sa doktor Harper tort. Jag svarade att jag hade förstått det, men att ingen tycktes vilja säga vilket slags gammalt namn det var och att så jag kunde förstå var det definitivt inte ett namn som omfattades med värme eller respekt. En släkt med rätt att föra vapensköld, tror jag, sa han. Jag har familjevapnet någonstans i arkivet. Utan tvivel en släkt med vapensköld, medgav jag. Men vad kunde doktor Harper säga mig om Richard Billington eller för den delen om Elijah Billington? Den gamle mannen log. Det finns en del hänvisningar till Richard Billington i vissa böcker. Inte särskilt välvilliga kommentarer är jag rädd. Och allt som är känt om Elijah tycks vara det som skrevs i tidningarna på hans tid. Detta var mindre än jag hoppats på och mitt ansiktsuttryck måste ha sagt honom det. Men det vet ni naturligtvis, tillade han. Jag sa att jag visste vad som fanns i tryck. Jag sa också att jag hade observerat åtskilliga likheter mellan det som sagt som Richard Billington och skriverierna om Elijah. Båda tycktes ha ägnat sig åt verksamheter som kanske inte var förbjudna men definitivt illa sedda. Dr. Harper blev allvarlig. Han satt en stund försänkt i det slags tystnad som antyder en tveksamhet om man bör tala eller inte. Men efter en stund talade han och tycktes väga varje ord mycket omsorgsfullt. Ja, han hade många år känt till legenderna om släkten Billington och Billingtons skog. I själva verket utgjorde det en väsentlig del av legendfloran i Massachusetts, något som nästan var en kvarleva från häxprocessernas dagar, fast en del av historierna kronologiskt låg före den tiden. Legenderna tycktes vara grundade på vissa faktiska händelser fast det var omöjligt att idag veta vad som en gång kunde ha varit sanningskornet i dessa groteska legender och gjort att de varit så övertygande för folk. Emellertid var det faktum att Richard Billington en gång betraktades som en trollkarl och att Elia Billington fått rykte om sig att syssla med förfärliga ting i sin skog. Man kunde inte komma ifrån att detta slags rykten alltid gav upphov till historier som i tiden utvecklades från det sällsamma och fascinerande till det ohyggliga och övernaturliga. Det ursprungliga kornet av sanning var sedan mycket svårt att hitta. Han medgav dock att det föreföll ganska säkert att både Richard och Elijah Billington sysslat med något. När man betraktade det hela idag, drygt ett århundrade efteråt, kunde man undra om detta något haft med svartkonst att göra. Man kunde också undra om det haft att göra med vissa andra riter, som han, Harper, ibland hade hört talas om. Riter som var vanliga i avsidesbelägna belägna trakter som Dunwich och Innsmouth, Riter som rätteligen hörde hemma hos något annat och äldre släkte. För det fanns inget hos dem som antydde att människor hade utformat dem om man inte räknade med vissa av de druidiska riterna som ofta innehöll dyrkan av osynliga varelser i träd och liknande. Menade han att Richard och Elijah Billington hade dyrkat dryader- eller något slags liknande mytologisk gestalt? frågade jag. Nej, han menade inte dryader- Fortfarande existerade rester av vissa egendomliga och förfärande religioner eller kulter som var långt äldre än något som människan hade skapat. Det var så jämförelsevis små att vetenskapsmän och andra forskare sällan upptäckte dem, vilket ledde till att bara mindre betydande forskare dokumenterade vad de kunde av de primitiva folkens urgamla trosföreställningar. Menade han alltså att mina förfäder utövade någon egendomlig primitiv form av religion? På sätt och vis. Han tillade att det uppenbarligen, om jag hade läst handlingarna, fanns mycket som talade för att de riter som Richard och Elijah Billington ägnat sig åt hade omfattat människooffer, men inget hade någonsin bevisats. Ändå försvann både Richard och Elijah Richard försvann helt spårlöst. Elia flydde till England, där han senare avled. Alla legender och sagor om Richards återkomst var struntprat, sa han. Sådana historier uppstod alltid och svaldes av de lättlurade. Richard och Elia levde vidare bara i så mått och som familjen levde vidare i Ambrose Jurt och för den delen i mig. Andra påståenden kom från folk som försökte skrämma allmänheten genom att sprida överdrivna skildringar av triviala händelser. Han medgav emellertid att det fanns ett annat slags fortlevnad. Något som kallades psykiska spår, kvardröjande ondska på platser där ondska hade frodats. Eller godhet, frågade jag. Låt oss nöja oss med att det är en kraft, sa han och log igen. Det är helt möjligt att någon slags kraft eller energi finns kvar i Billingtons hus. Ni har kanske själv känt det, Mr Bates? Ja. Han blev förvånad och chockad. Han ryckte till. Sedan log han igen. I så fall behöver jag inte berätta något om det för er. Tvärtom, jag vore tacksam om ni åtminstone ville berätta för mig vad ni anser ligger bakom det. Jag har upplevt en total ondska i det där huset och jag vet inte hur jag ska tyda det. Man kan tänka sig att något ont har begåtts där, kanske det onda som senare blev ursprunget till de historier som berättades om Richard och Alaya Billington. Vilket slags ondska, mr Bates? Det var inte så lätt att förklara, för när jag formulerade min upplevelse i ord försvann mycket av fasan ur den, en reaktion som jag inte observerat när det inträffade, men som jag observerade nu, i efterhand. Dr. Hapel lyssnade dock allvarligt utan att avbryta mig, och efter min kortfattade beskrivning satt han en stund tyst och fundersam. Hur eh, reagerar Mr. Dewart på allt det här? frågade han slutligen. Det är mest av allt det som gör att jag är här. Därmed gav jag en ganska försiktig beskrivning av min kusins skenbart dubbla personlighet. Jag gick inte på några närmare detaljer eftersom jag snart skulle träffa Ambrose och inte kunde stanna här så länge till. Dr. Harper lyssnade uppmärksamt och när jag hade slutat Satt han återigen en stund tyst innan han sa att huset och skogen uppenbarligen hade dåligt inflytande på min kusin. Det vore kanske bra om man kunde lämna platsen för en tid, till exempel under vintern, så man kunde bedöma vilka effekter det fick. Vart kunde han bege sig? Jag sa genast att han kunde flytta hem till mig i Boston men erkände att jag hade hoppats kunna gå igenom en del av de gamla böckerna i min kusins bibliotek. Om min kusin gick med på det kunde vi ta med oss böckerna. Men jag tvivlade starkt på att Ambrose skulle gå med på att tillbringa vintern i Boston om jag inte lyckades ta honom i rätt sinnestillstånd och jag sa det till doktor Harper som genast sa att det var av yttersta vikt att Ambrose insåg att han för sitt eget bästa måste byta uppehållsort för en tid speciellt med tanke på händelserna i Dunwich vilka inte bådade gott för trakten och dess invånare. Jag tog avsked av doktor Harper och gick ut på trappan för att invänta Ambrose vilken efter en stund kom promenerande i höstsolen. Han var dyster och lynnig och sa knappt något under återfärden från staden, frånsett att han korthugget frågade om jag hade träffat doktor Haper. Han ställde inte fler frågor när jag sa att jag gjort det, och jag skulle inte ha berättat något om han hade frågat, för han skulle blivit upprörd om han fått för sig att vi hade diskuterat honom. Upprörd och kanske mer än så. Sålunda körde vi under tystnad tillbaka till huset. Det var nu sent på eftermiddagen och min kusin började genast tillaga kvällsmaten medan jag ägnade mig åt biblioteket. Jag visste inte hur jag skulle välja ut de böcker jag hoppats kunna övertala Ambrose att ta med sig till Boston. Jag bläddrade i en efter en av dem i hopp om att hitta något av de nyckelord som förekommit i papper och dokument så regelbundet att de kunde vara ledtrådar till min kusins problem. Många av böckerna visade sig vara historiska och genealogiska avhandlingar som rörde regioner och dess invånare, men i stort sett tycktes det vara helt vanliga släktkrönikor som bekostats av familjer, släktgrupper eller sammanslutningar av olika slag och de erbjöd inget av intresse för andra än släktforskare, eftersom de var fyllda av komplicerade familjeträd. Bland dessa böcker fanns emellertid andra som inte var så vanliga en del mycket nötta, en del bundna i skinn som tydde på flera sekels ålder. Några av dem var tryckta på språk som jag inte kände till, några var tryckta på latin och en del med frakturstil. Fyra av böckerna var inbundna handskrifter. Det var bland dessa jag hoppades hitta det jag sökte. Först trodde jag att Richard eller Elijah Billington hade utfört handskrifterna, men en snabb granskning övertygade mig om att det inte var så. Förstavningen var ofta så usel att den inte kunde vara ett verk av det slag bildade personer Richard och Elijah påståtts vara. Dessutom fanns senare anteckningar som med säkerhet gjorts av Elijah Billington. Inget tydde på att någon av dessa handskrifter hade ägts av Richard Billington men de kunde ha varit hans, för de flesta var mycket gamla och även om det inte förekom några årtal någonstans var det mycket sannolikt att texterna var betydligt äldre än Elia Billington. Jag tog ner en av dessa inbundna handskrifter, en ganska tunn volym, och satte mig för att gå igenom den. Det fanns ingen titel på permen, som var av egendomligt slätt och behagligt skinn och med en struktur som förde tanken till människohud men på försättsbladet omedelbart före den egentliga textmassan stod Al-Asif, Arabens bok. Jag bläddrade snabbt igenom volymen och slöt mig till att den bestod av fragmentariska översättningar av någon annan text eller texter av vilka minst en var på latin och en på grekiska. Många sidor var illa behandlade och försedda med kryptiska anteckningar. Brr. Museum, Bib National, Widener, Univ Buenos Aires, San Marcos, vilka jag dock slöt mig till var hänvisningar till olika museer, bibliotek och universitet i olika delar av världen. I texten fanns en hel del motsägelser som antydde att flera personer hade arbetat med insamling och översättning. Allt detta tydde på att någon kanske Elijah själv, hade varit förtvivlat angelägen om att komma över de viktiga delarna av denna bok och tydligen betalat personer för att de skulle besöka arkiv som hade exemplar av den. Det måste vara en utomordentligt sällsynt bok som han på detta sätt låtit skriva av och binda in för eget bruk. Det var det medeltid uppenbart att texten var långt ifrån fullständig och det hade gjorts mycket få försök att lägga textavsnitten i ordning, även om anteckningarna antydde att den som låtit binda in volymen hade gjort förtvivlade försök att bringa något slags reda åt dessa sidor som skickats till honom från olika delar av världen. När jag för andra gången gick igenom boken observerade jag ett av de namn som jag tidigare uppfattat i samband med min kusins problem. Jag höll sidan närmare lampan. Texten var tunn och spretig, mycket svårläst men uppenbarligen ett verk av en bildad person. Och läste. Citat. ”Aldrig skall man tro att människan vare sig är den äldsta eller sista av jordens härskare. Icke heller att hon är ensam. Det gamle var, det gamle är, det gamle skall vara. Icke i de rymder som är kända för oss, utan mellan dem. Där vandrar det högdraget lugnt bortom dimensionerna, osynliga för oss. satsat känner porten, ty Yogesothot är porten. Yogesothot är nyckeln och portens väktare. Det förflutna, nuet, framtiden, det som varit, det som är, det som skall bli. Allt är ett i Jag fått. Han vet var det gamle fordon bröt igenom och var det skall bryta igenom tills cykeln är fullbordad. Han vet varför ingen kan betrakta dem där de vandrar. Ibland kan människor uppfatta deras närhet genom en lukt vilken är sällsam när näsan och lik en uråldrig varelse, men deras varelse kan ingen människa skåda annat än i dragen hos dem de har avlat med människor, vilka är fasansfulla att betrakta, och mångdubbelt mer fasansfulla är de som avlat dem. Dock finnas många sorter av dessa avkommor, och det finnas i skepnader från människans avbild till det slags skepnad utan form eller skepnad som är det. Det vandra osedda. Det vandra förfärande på ensliga platser där ordet har uttalats och riterna tjutit under deras tid, vilken är ristad i blod och olik människans tid. Deras röster väser i vinden och deras medvetande mässar i jorden. Det böjer skogens träd. det slår upp vågorna. det krossar staden, men varken skog eller hav eller stad kan se den piskande handen. Kadath i den kalla ödemarken känner dem och vilken människa känner Kadath? Isöknarna i söder och havets sjunkna öar har stenar där deras insegel är inristat. Men vem har skådat den frusna staden eller det förseglade tornet som sedan urminnes tid har varit prytt med sjögräs och snäckor? Store Stolho är deras frände, dock kan han se dem endast otydligt. Som en fasa skall det vara kända för människorna. Deras händer finns i evighet på människans strupe, från begynnelsen av den kända tiden till den kända tidens ände. Ändå kan ingen skåda dem och deras rike är ett med tröskeln. Jogsothot är nyckeln till porten där sfärerna mötas. Människan härskar nu där det fordom härskade. Snart skola det åter där människan nu härskar. Efter sommar kommer vinter och efter vinter kommer sommar. Det vänta tålmodigt och utan svaghet, ty här skall det åter härska. Och då det träder fram skall ingen motstå dem och alla skall underkasta sig dem. De som känner till portarna skall tvingas öppna för dem och tjäna dem så som de önskar. Men det som utan insikt bereder väg skall därefter leva endast en mycket kort tid.” Slutsitat. Här avbröts texten och fortsatte på ett nytt ark. Men skriften var nu i en annan handstil och kom från en annan källa. Den tycktes vara betydligt äldre än den föregående sidan, för pappret var mer gulnat och skriften var mycket ålderdomlig. Citat. Sålunda skedde som sagts tidigare att han togs av dem han utmanat och slungades till det yttersta djupen i havet och i det torn som sägs höja sig bland mäktiga ruiner i den sjunkna staden, Rlaje och fjättrades av de forna gudarnas tecken, och i sitt raseri mot det som fjättrat honom väckte han ännu mer deras vrede. Så det än en gång kastade sig ner till honom och försänkte honom i något som liknar död och lämnade honom åt drömmar på denna plats under havet och återvände sedan till den plats varifrån det kommit, nämligen Ljuvu som är bland stjärnorna och som blickar mot jorden från den tid då löv falla till den tid då plöjaren åter börjar sträva på sina åkrar. Och där skall han drömma i evighet i sitt hus i Hrlaje mot vilket alla hans undersåtar genast simmade och kämpade trots alla hinder och samlades för att invänta hans uppvaknande oförmögna att röra vid de forna gudarnas tecken och fasande för dess kraft, dock i förvissningen att tidscykeln en gång får sin ände och han blir åter fri att famna jorden och göra den till sitt rike och åter utmana de forna gudarna. Och hans bröder skedde detsamma att det togs av dem det utmanat och slungades dädan. Han, vars namn icke får nämnas, slungades ut i de mest fjärran rymderna, bortom stjärnorna, och sålunda skedde med alla tills jorden var fri från dem. Och de, vilka var i skepnad av torn av eld, återvände dit varifrån det kommit och syntes icke mer. Och i hela världen var därefter frid och intet störde mer medan deras undersåtar sökte efter sätt att befria det gamle och väntade medan människor kom för att söka i förbjudna platser och öppna porten." Slutsitat. Jag bläddrade till nästa blad, vilket var lite mindre i format och av mycket tunt papper och visade tecken till att det skrivits i smyg och i all hast kanske i närvaro av personer som skulle ha avbrutit avskriften om de observerat något. För den skrivande hade använt sig av olika förkortningar som gjorde att jag till och med måste fundera över vad han egentligen menade. Detta tredje textstycke tycktes följa närmare efter det föregående än detta hade gjort efter det allra första jag läste. Ritat. ”Betr, det gamle är sagt, att det ständ väntar vid porten, och porten är allestädes och alltid, ty det veta intet om tid och rum, utan är i all tid och rum, och där finnas det bland dem, vilka kan anta varje form och skepnad och varje ansikte, och porten finnes för dem allestädes. Men den första var den jag öppnade, nämligen i Irem, pelarnas stad, staden under öknen. Men varhelst människor sätta upp stenar och tränne gånger säga de förbjudna orden, där skall en port skapas och invänta det som skall komma genom porten, såsom doler och Ohygg, Migo och Chocho, och Djup Gugg och Gaun och Natt och Skogot, och worm och Shantak, väktar i Kadath i Kalla ödemark och platthorn Läng. Alla är och de forna gudarnas barn, men släktet jitt och det Gamle var oens med varandra och med de forna gudarna, och det Gamle tog jorden i besittning medan släktet återvände från gitt och besatte framtiden, som icke är bekant för de vilka vandrar på jorden idag, och invänta där det som komma skall och vindar och röster som drev dem förr och det som vandrar på vinden över jorden och i rymden bland stjärnorna.” Slutsitat. Här följde ett avbrott i texten, som om ett ganska stort stycke omsorgsfullt hade raderats ut, men det fanns inga spår av raderingar på pappret. Texten avslutades med ett kort stycke, citat. Sedan skall det återkomma och då skall Stolho befrias från Hrlaje under havet och han, vars namn icke får nämnas, skall komma från sin stad som är Karkosa, nära sjön och shob nigurat skall stiga fram och mångfaldigas i sin ohygglighet, och Nyarlathotep skall bära ordet till det gamle och deras undersåtar, och tsuga skall lägga handen på all det som står honom emot och krossa dem och den blinde dåren, den förfärande Asatot skall höja sig ur världens mitt, där allt är kaos och förintelse, där han har hedat och förbannat i alltets centrum, i oändligheten. Och Jogosotot, som är allt och alla, skall lämna sina sfärer och i Takwa skall vandra igen och från svarta hålor i jordens inre skall Tsatoga komma och tillsammans skall det ta jorden i besittning och allt som där är och göra sig redo att strida mot de forna gudarna när djupens herre får veta att det återkommit och kommer med det sina för att krossa ondskan.” Slutsitat. Det började skymma och fast jag hade en egendomlig känsla av att nyckeln till mysteriet fanns i denna bok, gjorde den sena timmen om min kusins arbete i köket att jag avbröt läsningen tills vidare. Jag var förbryllad av dessa antydningar om gudomligheter och fasor bortom all mänsklig fattningsförmåga. Jag var övertygad om att insamlandet av materialet i denna bok hade startats av Richard Billington, som senare hade dräpts av det han hade kallat ner från himlen och därefter fortsatts av Elijah. Syftet med det hela var fortfarande obekant om det inte helt enkelt gällde att utvidga deras förbjudna vetande. Tanken att Richard och Elijah Billington hade kunnat tyda de här texterna och använt sig av det de fann i dem var förfärande, speciellt när man betänkte vad som hade förekommit här när de levde. När jag reste mig för att gå till köket råkade jag kasta en blick upp mot det målade fönstret och fick en chock. För det sista falnande röda solljuset föll mot glaset på ett sådant sätt att blylinjerna och färgpartierna bildade en outsägligt motbjudande vrångbild av ansiktet hos någon omänsklig grotesk varelse med fasansfullt förvridna drag. Ögonen, om det fanns ögon, var försvunna i djupa hålor. Det fanns ingen näsa, även om jag tyckte mig skönja något som liknade näsborrar. Skallen var helt kal och huvudet avslutades ned till i något som liknade slingrande tentakler. När jag förfärat såg på denna skepnad blev jag återigen medveten om en överväldigande ondska som trängde sig på mig från alla håll som välde fram likt något medvetet ur väggarna av fönstren, som om det försökte förinta allt liv inom räckhåll. Och för ett ögonblick var det också som om jag kände en vidrig stank, en liklukt som var ett koncentrat av allt ogudaktigt och skrämmande. Trots min bestörtning betvingade jag en impuls att knipa samman ögonen och fortsatte stirra upp mot fönstret övertygad om att jag var offer för en hallucination som delvis hängde samman med det jag nyss hade läst. Den förfärliga uppenbarelsen tonade bort och försvann. Fönstret återtog sitt vanliga utseende och den vidriga stanken märktes inte längre. Men det som sedan följde var på sätt och vis ännu värre och det var jag själv som utsatte mig för det. Jag nöjde mig inte med att ha konstaterat att jag varit offer för en optisk illusion av samma slag som tidigare hade skrämt min kusin Ambrose. Nu klättrade jag återigen upp på bokhyllan under fönstret och tittade ut genom det ofärgade glaset i fönstrets centrum. Mot stentornet, som jag förväntade mig att se sticka upp bland träden i aftonsolens bleknande ljus. Men till min fasa såg jag istället ut över ett totalt främmande landskap. Jag förlorade nästan balansen och föll från min plats av häpnad. För landskapet där ute var sönderslitet och förhärjat, definitivt en plats som inte hörde hemma på jorden. Och himlen som välvde sig över det var fylld av sällsamma stjärnbilder som var helt obekanta för mig, med undantag för en som låg mycket nära och var lite lik hyaderna, som om denna grupp stjärnor plötsligt kommit tusentals ljusår närmare mig. Och det fanns något som rörde sig därute, något som rörde sig på himlavalvet och i det förhärjade landskapet, likt väldiga formlösa ting som kastade sig mot mig fyllda av ondska. Groteska tentakelskepnader och förfärliga uppenbarelser som flög med stora svarta vingar och hade motbjudande kloförsedda fötter. Jag vred bort huvudet och klättrade darrande ner till golvet. Sedan kom reaktionen, när jag återigen var omgiven av den prosaiska biblioteksmiljön. Jag tog ett djupt andetag och klättrade tillbaka upp till fönstret, där jag med återhållen andedräkt såg ut genom det ofärgade mittglaset och såg vad jag hade förväntat mig se första gången jag klättrade upp. Tornet och träden och den nergående solen. Men det var en mycket dämpad man som en stund senare klättrade ner till golvet. Jag kunde kanske ha avfärdat visionen av det ohyggliga ansiktet i det färgade glaset som en hallucination. Men vad kunde sägas om det jag sett genom mitt glaset? Jag insåg att jag inte kunde berätta för Ambrose om det jag hade sett. Han skulle förmodligen tro mig och därmed förvärra sitt psykiska tillstånd ännu mer. Om jag verkligen hade sett det jag tyckt mig se, vilket landskap hade jag då blickat ut över? Vilken plats var det? Vilken vrå av universum som var så ohyggligt främmande och isande omänsklig? Jag stod en stund nedanför fönstret och tittade några gånger upp mot det delvis förväntande mig att återigen se det ohyggliga ansiktet, men inget hände. Slutligen väcktes jag i mina funderingar av att min kusin ropade att kvällsmaten var färdig. Jag ropade till svar och lämnade biblioteket, inte utan en sista oroad blick över axeln mot det nu mörknande fönstret, varefter jag gick till köket där Ambrose väntade med maten. Hittade du något i hans böcker? frågade han. Något i hans röst fick mig att tveka. Jag kastade en blick på honom och såg att hans ansiktsuttryck visserligen inte var fientligt, men långt ifrån vänligt och jag slöt mig till att han försökte få informationer som jag inte borde ge honom. Jag svarade sanningsenligt att jag hade bläddrat i böckerna, men att jag inte begrep ett ord av dem. Detta tycktes tillfredsställa honom, men jag kunde tydligt se på honom att hans båda personligheter kämpade om herraväldet. Jag sa inget mer och han var också tyst och vi åt under dov tystnad. Vi var båda trötta och gick den kvällen tidigt till sängs. Jag hade bestämt mig för att fråga Ambrose om han ville tillbringa vintern hos mig i Boston. Och när jag såg att en lätt snö började falla insåg jag att jag måste göra det snabbt. Ändå vågade jag inte fråga förrän jag var övertygad om att min kusin var i rätt sinnesstämning och det skulle han inte vara förrän han blivit mer vänlig i sitt sätt. Det var mycket tyst. Det enda som hördes var ett svagt vindbrus och jag somnade snart. Någon gång under natten väcktes jag emellertid av vad jag trodde var en dörr som stängdes. Jag satte mig upp och lyssnade men hörde inget mer. Sedan slog det mig att min kusin kanske hade gått ut. Så jag steg tyst upp och gick genom korridoren till hans rum. Jag kände på handtaget, fann att dörren var olåst och smög mig in. Det visade sig att jag smugit i onödan. För min kusin hade verkligen lämnat rummet. Min första impuls var att följa efter honom, men vid närmare eftertanke föreföll mig oklokt eftersom han kunde se mina fotspår i snön. På samma sätt skulle jag kunna följa hans fotspår nästa morgon, eftersom snön nu hade slutat falla. Jag tände en tändsticka och såg på klockan. Den var två på morgonen. Jag skulle just återvända till mitt rum när jag blev medveten om ett egendomligt ljud, musik. Jag spände hörseln och uppfattade märkliga flöjtliknande klanger, mestadels i moll som ackampanjerades av ett surrande eller dunkande eller mässande som av en mänsklig röst. Så jag kunde bedöma kom det från någon plats väster om huset. Jag öppnade fönstret i min kusins rum en aning för att höra om det var så och stängde det igen när jag konstaterade att jag haft rätt. Jag var mer övertygad än någonsin om att jag borde följa efter Ambrose för att ta reda på vad han gjorde, antingen han var vaken eller gick i sömnen. Men försiktigheten fick mig att avstå från det, försiktigheten och minnet av vad som tidigare hänt andra som följt efter någon in i denna skog. Jag återvände till mitt rum och väntade på att Ambrose skulle komma tillbaka, full av oro för att han kunde ha råkat ut för något. Men efter knappt två timmar kom han smygande upp för trappan. Jag hörde dörren stängas, mer försiktigt denna gång, var efter allt var tyst frånsett en avlägsen ugglas hoande. Det avbröts plötsligt, sedan slöt sig natten och tystnaden ogenomtränglig runt huset. På morgonen steg jag upp före Ambrose. Jag gick ut genom stora porten eftersom jag konstaterat att han tagit vägen genom bakdörren på natten och gick en omväg genom skogen för att hitta hans spår, vilka, som jag misstänkt, löpte bort till tornet på den forna ön i vattendraget. Jag följde fotspåren utan svårighet. Det hade fallit ett par centimeter snö under natten och hans spår löpte i detta tunna snötäcke rakt mot tornet och in i det. Eftersom snön också hade drivit ner genom öppningen i taket kunde jag följa hans steg inte bara in i tornet utan också uppför trappan till plattformen under öppningen. Jag följde hans steg utan att tveka och stod snart på plattformen och såg mot ljuset som höjde sig i siluett mot morgonsolen. Efter att ha sett huset sänkte jag blicken för att om möjligt se vad min kusin hade gjort i tornet och upptäckte egendomliga märken i snön vid tornets fot. Jag stod en liten stund och stirrade på dem utan att förstå vad de var, innan jag slutligen med växande fruktan gick ner för trappan, ut ur valvöpningen och bort till dem. Där fanns tre olika sorters märken, och vart och ett var mättat med sin egen fasa. Först var det en stor nerpressad yta i snön, ungefär 8 meter lång och hälften så bred som om ett elefantliknande djur hade vilat där. Eftersom det var ganska kallt och snön inte hade påverkats av värme kunde jag snabbt konstatera att det som suttit eller legat där haft mycket slät hud. Den andra sortens märke var kloliknande, ungefär en meter brett och med simhudsliknande flikar mellan klospetsarna. Det tredje märket var släpmärken i snön runt klomärkena, som om mäktiga vingar hade flaxat där, men jag kunde inte göra mig någon föreställning om vilket slags vingar det hade varit. Jag stod och stirrade på märkena med växande förfäran, för det talade tydligt, fast otroligt språk. Sedan skyndade jag från platsen, lämnade min kusins spår så fort jag kunde och tog en ordentlig omväg tillbaka till huset för att han inte skulle bli misstänksam. Ambrose var vaken som jag trott att han skulle vara och jag blev lättad när jag märkte att han var sig själv igen. Han var mycket trött och lite grinig. Han hade saknat mig. Han var trött vilket han inte kunde förstå för han hade sovit mycket djupt hela natten. Han kände sig deprimerad. Dessutom, sa han, hade han letat efter mig och upptäckt att vi haft en besökare under natten, någon som kommit till bakdörren men gått igen, tydligen utan att kunna väcka oss. Jag förstod genast att han hade sett sina egna spår men inte känt igen dem och därmed insåg jag att han inte varit vaken under sitt nattliga besök i tornet. Jag sa att jag hade tagit en liten promenad. Jag brukade göra det i staden och jag vill inte frångå den vanan. Jag vet inte vad som har tagit åt mig, klagade han. Jag har ingen lust att laga frukost. Låt mig göra det, föreslog jag och gav mig omedelbart i kast med det. Han protesterade inte utan satte sig och gned sig i pannan med handflatan. Det är som om jag har glömt något, skulle vi göra något idag? Nej, du är bara trött. Jag anade att detta var ett lämpligt tillfälle att föreslå att vi reste till Boston och stannade där över vintern. Jag var själv ivrig att komma bort från huset eftersom jag nu var ohyggligt medveten om dess ondska och lurande faror. Har det inte fallit dig in, Ambrose, att du kan behöva byta miljö? Jag har knappt hunnit vänja mig vid den här, sa han. Jag menar ett tillfälligt miljöbyte. Varför inte bo hos mig i Boston över vintern? Sedan kan jag följa med dig tillbaka hit i vår. Du kan studera på Widener om du vill. Det finns föreläsningar och konserter och det finns människor att prata med, vilket du behöver. Alla människor behöver sällskap. Han var tveksam men inte fientligt i tanken och jag förstod nu att det bara var en fråga om tid innan han skulle ge efter. Jag var förtjust men samtidigt försiktig för jag insåg att jag måste gå försiktigt fram innan hans fientlighet återvände och han satte sig på tvären. Så jag tjatade på honom hela förmiddagen och glömde inte att föreslå att vi skulle ta med oss en del av Billingtons böcker för att studera under vintern och slutligen, lite efter lunch, gick han med på att tillbringa vintern i Boston. Därefter var han så ivrig att komma iväg, som om han drevs av en plötsligt väckt självbevarelsedrift, att vi var på väg redan i skymningen. Sent i mars återkom vi från Boston. Ambrose med egendomlig iver, jag med onda aningar, Fast jag måste medge att frånsett några oroliga nätter i början, då min kusin vandrade i sömnen som om han vore vilse, hade Ambrose i stort sett varit sig själv under hela vintern och inte gjort eller sagt något som fick mig att misstänka att han inte hade återhämtat sig från den dysterhet som fått honom att skicka efter mig. Faktum är att Ambrose var mycket uppskattad i sällskapslivet och det var jag som försönk i böckerna ur Elijah Billingtons bibliotek och misskötte umgänget med andra människor. Hela vintern ägnade jag mig energiskt åt böckerna. Det fanns åtskilliga fler textpartier liknande dem han har beskrivit. Det fanns många hänvisningar till namn som jag lärt mig känna igen. Det fanns också en del skenbart motsägelsefulla partier. Men det fanns ingenstans en förklaring till det hela som kunde övertyga en läsare eller något slags övergripande ram där alla dessa monstruösa antydningar och hänsyftningar kunde placeras in. När våren närmade sig hade min kusin emellertid blivit allt mer rastlös och mer än en gång uttryckt en önskan att återvända till huset i Billingtons skog, vilket, som han påpekade, var hans enda hem, där han hörde hemma. Detta stod i skarp kontrast mot hans likgiltighet för vissa aspekter av handskrifterna, som jag av och till försökte diskutera med honom under vintern. Bara två minnesvärda händelser inträffade i närheten av Billingtons skog under vintern och båda rapporterades i Boston-tidningarna. Det var upptäckten av liken av två personer som under mystiska omständigheter hade försvunnit från trakten av Danwich. Det ena liket upptäcktes mellan jul och nyår det andra strax efter februari månads början. Liksom tidigare konstaterades att båda personerna hade varit döda bara kort tid. Båda tycktes ha fallit från hög höjd. Båda var illa tilltygade, fast igenkännliga och i båda fallen hade flera månader gått mellan försvinnande och upptäckt. Tidningarna förvånade sig en hel del över att ingen kidnappare hade begärt pengar och framhöll det ytterligare faktum att offren inte haft någon anledning att bege sig hemifrån, samt att man inte hade sett några spår av dem från det att de försvann tills de hittades, den ene på en ö i Miskartanikfloden, den andra nära flodens mynning, trots att flera journalister hade följt upp alla ledtrådar. Jag observerade med rysande fascination att min kusin tycktes läsa dessa nyhetsartiklar med förvirrat intresse. Han läste dem gång på gång men hela tiden likt en man som vet han borde känna till den fördolda meningen i det han läser men har glömt någon avgörande länk i minneskedjan. Jag observerade detta med viss oro. Jag har redan nämnt att jag var bekymrad över min kusins växande rastlöshet och längtan till huset i Billingtons skog när våren närmade sig och jag kan inte förneka att mina farhågor snart besannades. För nästan genast när vi kommit tillbaka började min kusin uppträda på ett sätt som skilde sig totalt från hans uppträdande i Boston. Vi kom till huset i Billingtons skog strax efter solnedgången en kväll i slutet av mars en ljum kväll som doftade av sav och träd och blommor och antydningar till röklukt som kom med vinden österifrån. Vi hade knappt hunnit packa upp för en Ambrose upprörd kom skyndande ut från sitt rum. Han skulle ha gått förbi mig om jag inte hade hejdat honom. Vad är det, Ambrose? frågade jag. Han gav mig en fientlig blick men svarade ganska artigt Grodorna. hörde du dem? Hör du så de sjönger?» Han ryckte sig loss. Jag går ut och lyssnar på dem. De hälsar mig välkommen hem. Jag förmodar att jag undermedvetet hade lagt märke till grodornas bölande ända sedan vi kom till huset. Men Ambroses reaktion fick mig att spetsa öronen extra mycket. Jag anade att mitt sällskap inte skulle uppskattas och följde inte min kusin ut. Istället gick jag genom korridoren till hans rum och satte mig vid ett av hans fönster som stod öppet och erinrade mig att det var vid detta fönster Leiben satt hundra år tidigare och undrade vad hans far och indianen Quamis sysslade med. Oväsendet från grodorna var verkligen öronbedövande. Det ekade i mitt huvud, det ekade i rummet det välde fram ur träsket mitt i skogen mellan stentornet och huset. Men när jag satt där och lyssnade på oväsendet blev jag medveten om något som var mer egendomligt än oljudet. I större delen av den tempererade zonen är det bara grodor av arten hyllide, trädgrodor och liknande som låter höra sig före april, om det inte är osedvanligt milt väder, vilket det inte hade varit hittills. Efter Hylide kommer Ranae och därefter kommer slutligen oxgrodorna. Ändå kunde jag i kakafonin från träsket utan svårighet urskilja alla tänkbara sorters grodor. Lövgrodor, trädgrodor, paddor, brungrodor, vårtgrodor till och med oxgrodor. Min första häpnad mildrades av övertygelsen att oväsendet var så våldsamt att mina öron blivit lurade. Jag har många gånger blandat ihop olika djurläten när det blivit för många. Men jag fann snart att det inte var så. För jag kunde lätt urskilja de olika grodarternas speciella läten. Det fanns ingen möjlighet att jag tagit miste och detta var det mest oroande. Det var oroande inte bara för att det tycktes strida mot naturens mönster sådant jag kände det utan på grund av vissa antydningar i de handskrifter jag läst om hur groddjur uppträder när de monstruösa varelserna eller deras underlydande finns i närheten. Groddjuren visade med sina läten hur uppmärksamma de var skrev den hemlighetsfulla författaren som bara kallades ”Den galne araben”. För groddjuren stod i nära släktskap med de havsvarelser som kallades ”De djupa”. Författaren antyder kort sagt att groddjuren var osedvanligt aktiva och osedvanligt ljudliga när deras avlägsna släktingar fanns i närheten. Citat. Vare sig dessa är osynliga eller osynliga. Det är detsamma för dem, ty de känna dem och upphäva stämman. Slutcitat. Jag lyssnade därför på oväsendet med mycket blandade känslor. Jag hade hela vintern haft stora förhoppningar rörande min kusin som verkligen uppträtt helt normalt. Nu verkade det som om han svängt om totalt och omedelbart. I själva verket hade Ambrose verkat mycket glad över att höra grodorna och detta påminner mig om Elijah Billingtons egendomliga instruktioner. Han får icke störa grodorna speciellt inte oxgrodorna i träsklandet mellan tornet och huset, eller eldflugorna, eller de fåglar som kallas nattskärror, på det att han icke må göra sig för lustig sina lås och väktare. Undermeningen i denna uppfordran var inte behaglig hur man än betraktade den. Om grodorna och eldflugorna och nattskärorna var hans förmodligen Ambroses, lås och väktare, vad innebar då detta oväsen? Skulle det varna Ambrose för att något osynligt fanns i närheten eller att någon ovälkommen främling var på platsen? En ovälkommen främling som bara kunde vara jag. Jag lämnade fönstret och gick snabbt ut ur rummet, ner för trappan och ut till min kusin som stod med armarna i kors över bröstet och huvudet lite bakåtlutat så hakan var framskjuten. Det fanns ett egendomligt uttryck i hans ögon. Jag kom med bestämda steg för att fråga vad han sysslade med. Men vid anblicken av honom vacklade min beslutsamhet och jag stod tyst bredvid honom tills hans envisa tystnad började bli besvärande och jag frågade honom om han tyckte om grodornas kväkande. Han svarade gåtfullt utan att se på mig. Snart kommer nattskärrorna att sjunga och eldflugorna lyser. Då är stunden inne. Vilken stund? Han svarade inte och jag drog mig tillbaka. I samma ögonblick observerade jag en rörelse i dunklet intill infarten till huset och rusade nästan utan att tänka ditåt. Jag hade varit en ganska bra löpare i skolan och benstyrkan fanns fortfarande kvar. Så när jag kom runt husgaveln såg jag en obeskrivligt trasigt klädd människogestalt som kastade sig in bland buskagen. Jag kastade mig efter honom och högg efter en kort jakt tag i hans arm. Han visade sig vara en ung man i 20-årsåldern som förtvivlat försökte slita sig loss. Låt mig vara, snyftade han. Jag har inte gjort något. Vad höll du på med, frågade jag ilsket. Jag ville bara se om han var här igen och du såg jag. De sa han var här igen. Vilka sa det? Hör du inte? Grodorna, de är det. Jag blev bestört och klämde omedvetet hårdare till om hans arm så han kved till. Jag lättade lite på mitt grepp och lovade släppa honom om han sa vem han var. Säg inte till han, bad han. Det ska jag inte. Jag är Lem Watley, det är jag. Jag släppte honom och han kastade sig iväg, uppenbarligen övertygad om att jag skulle försöka fånga in honom igen. Men när han förstod att jag menat allvar med mitt löfte hejdade han sig ett tjugotal meter bort och skyndade ljudlöst tillbaka. Han grep ivrigt i min kavajärm och viskade. —Hän är inte som dem. Det är hän inte. Bäst att han ger sig iväg härifrån innan något händer hän. Sedan rusade han iväg igen, men den här gången försvann han slutgiltigt i skogen. Bakom mig steg grodornas kväkande till ett öronbedövande oväsen och jag var tacksam för att mitt rum låg på husets östra sida bort från träsket. Ändå skulle oljudet bli störande. Men lika högt dånade Lem Watleys ord i mina öron. De hade väckt en oresonlig fasa i mig. En fasa som alltid lurar inom den som står inför det okända. En fasa som är en följd av driften att fly från ett obegripligt hot. Jag lyckades med en kraftansträngning bemästra min skräck liksom impulsen att lyda Lem Watleys uppmaning och återvände till huset medan jag grubblade över problemet med invånarna i Dunwich. För denna nya händelse övertygade mig om att ytterligare en ledtråd till allt detta borde finnas hos de där bönderna. Om jag kunde låna min kusins bil vore det värt besväret att utsträcka forskningarna till landsbygden bortom Dean's Corner. Ambrose stod kvar framför huset. Han tycktes inte ha märkt att jag varit borta en stund. Jag gick förbi honom in i huset där han efter en stund anslöt sig till mig. Är det inte ovanligt att så många grodor kväker så tidigt på året? frågade jag. Inte här, sa han kort som för att sätta punkt för diskussionen. Jag ville inte fortsätta samtalet för det kändes som om min kusin blev allt mer främmande för varje minut och hans fientlighet väcktes allt lättare. Om jag envisades med mina frågor skulle han kunnat bli rasande och kasta ut mig. Vid närmare eftertanke skulle jag inte ha något emot att lämna honom och huset, men plikten krävde att jag stannade så länge som möjligt. Kvällen gick under tryckt tystnad då jag gick upp till mitt rum så tidigt jag kunde. Instinkten sa mig att jag inte borde ägna mig åt bibliotekets gamla böcker just nu, så jag tog istället gårdagens tidning som vi köpte i Arkham och slog mig ner i mitt rum för att läsa den. Det visade sig att det inte var så välbetänkt, för på insändarsidan fanns en text om en gammal kvinna i Dunwich som flera gånger nattetid hade väckts av Jason Osborns röst. Osborn var en av de försvunna personer vilkas lik hade hittats under vintern. Han hade försvunnit strax innan jag första gången kom ut till Ambrose och dissektionen hade visat att Osborn hade utsatts för våldsamma temperaturförändringar var han nu kunde ha uppehållit sig, men att man för övrigt inte funnit något förutom den uppenbara misshandeln som kunde pekas ut som dödsorsaken. Den anonyma brevskrivaren hade inte särskilt god hand med språket och påstod att den gamla kvinnans berättelse hade gömts undan eftersom den verkade inte sanning. I insändaren beskrevs hur den gamla kvinnan hade stigit upp och fåfängt tittat efter källan till rösten som hon hört tydligt. Sedan hade hon slutit sig till att rösten kommit från någon plats in till henne eller ur luften ovanför eller tomma intet. Denna skildring intresserade mig av flera skäl. För det första var den en märklig parallell till det ofta upprepade påståendet att inte bara Osborns kropp utan också andra före den tycktes ha släppts ner från hög höjd. För det andra riktade den återigen intresset mot Dunwich och slutligen skänkte den ett slags drag av inre konsekvens åt hela gåtan från Elijah Billingtons varningar för att kalla ner något från himlen och till de händelser som hade inträffat på senare tid. Men samtidigt som jag tyckte mig ana en ljusning någonstans i labyrinten var jag också medveten om ett växande hot som om själva väggarna vaktade på mig och huset väntade på att slå till mot mig. Dessutom fann jag att insändaren oroade mig. Jag kunde inte somna och låg i timmar och lyssnade på grodornas oväsen och min kusins rastlösa rörelser i sitt rum. Jag lyssnade efter något annat och hörde var det dröm eller verklighet? Ljudet av mäktiga steg under marken och på himlavalvet. Grodorna bölade och kväkte hela natten. Oväsendet minskades inte förrän i gryningen och även då göd en del envetna kväkanden i gråljuset. När jag slutligen steg upp och klädde mig var jag fortfarande trött men jag har inte backat en tum från mitt beslut föregående kväll att besöka Dunwich om jag kunde. Så omedelbart efter frukosten sa jag till min kusin att jag måste besöka Arkham och bad att få låna bilen. Han gick genast med på det, han föreföll nästan lättad och hans välvilja blev ännu tydligare när jag lite tveksamt sa att jag kanske skulle bli borta hela dagen. Han följde mig till bilen och sa att jag kunde stanna i Arkham så länge jag ville och använda bilen så mycket jag behagade. Trots det impulsiva i mitt beslut hade jag ett klart mål för min utfärd. Det var samma gamla Mrs Bishop vars egendomliga undanglidande samtal min kusin hade sammanfattat för mig under ett av våra första samtal och som hade muttrat om ”när det och jag så tåt”. Bland de papper Ambrose låtit mig se fanns det anteckningar han gjort på baksidan av ett kuvert och med ledning av den trodde jag mig kunna hitta till hennes stuga utan problem och utan att behöva fråga någon om vägen. Eftersom hon dessutom enligt min kusin tycktes vara vidskeplig hade jag bestämt mig för en angreppsvinkel som skulle locka henne att säga mer än hon i vanliga fall skulle göra. Jag fann platsen lika lätt som jag trott. Det låga huset med den flagnande vita färgen stämde med min kusins beskrivning och grindstolpen med namnet Bishop undanröjde alla eventuella tvivel. Jag gick utan tvekan upp för gången till verandan och knackade på. Kom in, sa en gäll röst inifrån. Jag steg in i huset och fann mig stå i ett mörkt rum, liksom min kusin tidigare hade gjort. Jag urskilde utan svårighet den gamla kvinnan och såg att hon hade en ganska stor svart katt i knät. Sitt, främling. Jag gjorde det och frågade utan att presentera mig. Mrs Bishop, har ni hört grodorna i Billingtons skog? Hon svarade utan att tveka. Ja, jag har hört dem ropa hela tiden och jag vet att de ropar efter dem från utsidan. Ni vet vad det betyder, Mrs Bishop? Jo. Och ni också, låter det som. Jo, mästaren är tillbaka. Jag visste att han skulle komma när huset öppnades igen. Mästaren väntade och han hade väntat länge. Nu är han tillbaka och det har också kommit. Det sliter och klöser och gud vet allt vad de gör. Jag är en gammal kvinna här. Jag kommer inte att finnas här länge till. Men jag vill inte dö på det sättet. Vem är ni som kommer och frågar? Är ni en av dem? Har jag tecknen på mig? frågade jag. Nej, men det kan se ut hur som helst. Det vet ni nog. Rösten förändrades plötsligt. Det här är samma bil som mästaren kommer. Ni kommer från mästaren. Från, men inte för, sa jag hastigt. Hon tycktes tveka. Jag har inget ont gjort. Det var inte jag som skrev brevet. Det var Lem Wartley som lyssnade på saker som han inte hade med att göra. När hörde ni Jason Osborn? Tio nätter efter det att han blev tagen och sedan tolv nätter och så fyra nätter innan de hittade han som alla andra före min tid och som de som kommer sedan. Hörde han lika tydligt som om han stod där han står nu? Och jag har inte levt här så nära Osborns gård hela livet utan att känna igen rösten hans när jag hör den. Vad sa han? Första gången sjöng han. Det var ord som jag aldrig hört för, Underliga ord. Sista gången var det som om han bad. Mellangången var det ord på det där språket som D använder. Inget som dödliga ska höra. Var fanns han då? Utanför. Han var utanför med dem och det bidade tiden tills det skulle leta han. Men han var inte uppäten, mrs Bishop. Han blev hittad. Ja, ja, hon skrockade. Det är inte alltid köttet det vill ha. Men det är alltid anden eller själen eller vad det är som får en människa att räkna ut saker och göra och säga saker. Livskraften. Han kan kalla det vad han vill. Det är vad det vill ha, det jävlarna. Jo då, han blev hittad, Jason Osborn, Alldeles söndersliten sägs det. Men han var död, alltså. Han var död och det hade tagit vad det ville ha. Det tog honom med sig dit där det är. Var då, mrs Bishop? Här och där, hän. Det är här hela tiden överallt omkring oss, men vi kan inte se något. Det kanske lyssnar nu när vi pratar. Och det väntar vi dörren på att mästaren ska kalla dem som han gjorde för. Jo då, han har kommit tillbaka. Han har kommit tillbaka genom 200 år som farfar sa att han skulle göra. Och han har släppt dem lösa igen. Och de flyger och krälar och simmar och är omkring och så väntar på att komma ut igen och börja om igen. De vet var dörren är och de känner mästarens röst. Men inte ens han är säker för dem om han inte kan alla tecknen och skydden och låsen. Men det gör han. Det gör mästaren. Han kunde den förr också. Det har jag hört. Elijah. Elijah. Hon skrockade igen. Elia visste mer än någon dödlig människa. Han visste något som ingen kan berätta. Han kunde alla på det och prata med det. Och det tog aldrig Elijah. Elijah spärrade in det och gav sig iväg. Elias spelade in det och han spärrade in mästaren också där ute utanför när mästaren skulle komma tillbaka efter alla år. Det är inte många som vet det, men visst Makers vet. Mästaren gick i världen och ingen visste det för han hade många ansikten. Och då, han hade Watleys ansikte och Doughtens ansikte och Giles ansikte och Corys ansikte. Och han satt i husen hos Watley och dorten och Giles och Corey. Och ingen trodde annat än att han var en Watley eller Doten eller Giles eller Corey. Och han åt med dem och sov med dem och gick omkring och pratade bland dem. Men han var så mycket utanför att det han tog blev svaga och dog för att de inte tålde att ha honom i sig. Bara Elia var slugare än mästaren. Jodå, han överlistade honom mer än hundra år efter mästaren dog. Hennes kacklande skratt välde fram igen och dog bort. Jag vet, herrn, jag vet. Det har ingen nytta av mig. Men jag kan höra dem prata utanför. Jag hör vad de säger, fast jag inte kan förstå orden. Jag vet vad de säger. Jag föddes med segerhuva och jag kan höra dem där ute. Jag började nu förstå vad min kusin menat. Jag anade hennes hemliga kunskaper, den känsla av nästan för överlägsenhet hos henne som Ambrose hade observerat. Jag var övertygad om att hon ägde ett väldigt vetande, fast jag liksom tidigare saknade den nyckel som krävdes för att förstå det hon berättade. Det väntade på att komma tillbaka överallt i världen, inte bara här. Det väntar överallt, djupt nere i jorden och under vattnet och utanför och Mästaren hjälper dem. Har ni sett Mästaren? Jag kunde inte hålla tillbaka frågan. Aldrig sett han, men jag har sett skapnaden hans. Det finns ingen enda av oss som inte vet att han är tillbaka. Vi känner igen tecknen. Det tog Jason Orsborn, inte sant? Det tog Lou Waterbury, intressant. Det kommer fler gånger, tillade hon olycksbådande. Mrs Bishop, vem var Jonathan Bishop? Hon skrockade igen, ett glädjelöst gnisslande ljud. Det kan här en fråga. Han var min farfar. Han lärde sig några av hemligheterna och han trodde att han kunde allt. Han kallade till sig det och skickade det på de som snokade. Men han var inte som mästaren och något tog honom precis som de andra blev tagna. Och det sägs att mästaren inte lyfte ett finger för att hjälpa honom. Han sade att Jonathan Bishop var svag och inte hade rätt att vädja till stenarna eller ropa till bergen eller locka ner de där satans tingen över oss eller väcka hat i Dunwich så att det inte finns en Corey eller en Tindel som inte hatar släkten Bishop. Allt som den gamla kvinnan sade hade en förfärande mening. Bishops brev till Elijah Billington bekräftade vad hon nu sa, och min kusin hade hittat ytterligare bekräftelse i tidningslägen i Arkham. Vilka motiven än kan ha varit kunde fakta inte ifrågasättas. Tidningarna noterade att Wilbur Corey och Jediah Tindall hade försvunnit och senare hittats döda, men kopplade det inte samman med Jonathan Bishop. Däremot gjordes den kopplingen av Bishops brev, vilka förmodligen inte bara hade lästs av Elia, redan innan Corey försvann och nu medgav den gamla kvinnan lugnt att familjerna Corey och Tindall hatade familjen Bishop med all säkerhet för att de anade Jonathan Bishops delaktighet i de båda mystiska försvinnandena. Jag var nu ganska upprörd eftersom jag var övertygad om att jag kunde få ut betydligt mer informationer av den gamla kvinnan om jag bara kunde ställa de rätta frågorna. Dessutom var jag medveten om något förfärande som lurade bakom hennes ord. Något som göd i hennes kacklande skratt, något som nästan tycktes ha påtaglig existens i rummet. En väldig skatt av hemligt uråldrigt vetande som tycktes sträcka sig in i framtiden. En ondskefull existens som gömde sig i skuggorna och bidade sin tid tills den stund kom då det skulle stiga fram och förinta allt liv. Kände ni er farfar? Nej, men jag har alltid vetat vad man pratade om honom. Han var slug, det var han, men inte tillräckligt slug. Det är som man säger att litet vetande är farligt. Han byggde en ring av stenar och kallade på det och det kom och något annat kom också och tog honom. Och sedan skickade mästaren tillbaka det och alla de andra, tillbaka utanför genom ringen. Hon skrockade gällt. Vet han inte vad som finns bortom berget, herrn? Jag öppnade munnen för att på försök säga ett av de namn som regelbundet förekommer i de gamla böckerna. Men hon tystade mig med en fruktan som märktes tydligt i hennes röst. Säg inte namnen hen. Om det lyssnar kan det komma närmare och följa efter honom om han inte har tecknet. Vilket tecken? Skyddstecknet. Jag erinrade mig min kusins beskrivning av de båda männen som stod och hängde vid kyrkan i Dunwich och frågade honom om han hade tecknet. Förmodligen rörde det sig om samma tecken, fast en del tydde på annat. Jag frågade henne. Det var det andra tecknet, det menade. De är idioter, de vet inte vad det betyder, de bryr sig inte om vad som händer, de tror att de ska bli rika och mäktiga. Men tecknet är inte vad de tror. Det där utanför bryr sig inte om att göra folk rika. Det enda det bryr sig om är att komma tillbaka. Komma tillbaka och göra oss till slavar och blanda sig med oss och ta livet av oss när de är redo och sedan behöver de inte de som har deras tecken om man inte är lika mäktig som mästaren. Och sedan tillhör man dem. Jag vet. Ingen annan vet. Men jag gör det. Jag hörde hur Jason Osborn skrek natten där det tog han. Och Sally Sawyer, som är hushållerska åt min kusins sätt. Hon hörde hur det slet och lät i tak och väggar när odjuret tog sig ner i skjulet där Osborne var när det kom. Och det var likadant med Lou Waterbury. Miss Fry, hon har sett spår, sa hon, större än elefantfötter och alla sorters spår, som av något tre gånger så stort som en elefant och med mer än fyra ben, och hon såg vingspår på olika ställen. Men folk bara skrattade och sa att hon hade drömt. Och när hon tog folk dit för att visa dem fanns det inte ett spår kvar. Bara något underligt här och var. Som om spåren hade tagits bort så ingen skulle se dem. Jag kände ett våldsamt äckel. Kvinnan talade rakt ut i luften. Som om hon inte längre vore medveten om mig. Det var som om hon ägnade alla sina dagar och nätter åt att grubbla över dessa händelser som hon hört om sedan hon föddes och som nu återigen börjat uppträda i trakten. Och det värsta är att man inte alls ser dem alls, men man märker att det är nära på lukten, den förfärliga lukten. Det är som något rakt ur helvetet. Jag kunde fortfarande höra och förstå vad hon sa, men jag lyssnade inte längre. En del av det hon sagt började falla in i ett stort mönster. Ett mönster som var så ohyggligt att jag blev iskall bara vid tanken på att granska det i dess helhet. Hon tycktes vörda mästaren och hade antytt att han var mer än 200 år gammal. Det kunde inte vara Elijah Billington som var föremål för denna vördnad. Kunde det vara Richard Billington? eller rättare sagt en mystisk person som pastor Ward Phillips kallat en viss Richard Bellingham eller Bollingen. Under vilka namn känner ni mästaren? frågade jag. Hon blev omedelbart misstänksam. Det finns ingen som känner hans namn, hen. Man kan kalla honom Elijah om man vill, eller man kan kalla honom Richard eller man kan kalla honom något äldre än så. Mästaren levde här en liten tid och sedan gav han sig iväg för att leva utanför. Sedan kom han tillbaka och så begav han sig dit utanför igen. Och nu är han tillbaka. Jag är en gammal kvinna och hela mitt liv har jag hört berättas om mästaren och hela mitt liv har jag väntat på att han ska komma tillbaka som det har sagts. Han har inget namn. Han har ingen plats. Han kommer och går i tiden och runt tiden. Han måste vara mycket gammal. Gammal! Hon kacklade till och det skrapade när hennes kloliknande fingrar drogs över gångstolens karmar. Han är äldre än jag. Han är äldre än det här huset. Han är äldre än herrn och en alla vi tre tillsammans. Ett år är bara ett andetag för honom och tio år är knappt som ett tickande i klockan. Hon talade i gåtor som jag inte kunde tyda. En sak föreföll ändå klar. Spåret till Elijah Billington och hans verksamhet löpte vidare bakåt i tiden, kanske till och med bortom Richard Billington. Vad höll då Elijah på med? och varför hade han plötsligt lämnat sitt hemland och återvänt till England som hans förfäder långt tidigare hade kommit ifrån? Den första gissningen, som verkat så självklar att jag omedelbart hade accepterat den att Elia hade givit sig iväg efter att ha avskedat indianen Kwamis för att inte anklagas för de förfärliga händelserna i trakten var inte längre den enda tänkbara förklaringen. Men om det nu inte var så varför hade Elija egentligen flytt? Det fanns inget som tydde på att myndigheterna ens på allvar misstänkte Elija för att ha legat bakom det som hänt, speciellt försvinnandena och det ännu märkligare likfynden. Den gamla kvinnan satt nu tyst. Någonstans i huset kunde jag höra en klocka ticka. Katten i hennes knä reste sig, sträckte på sig och tassade bort till dörren. Vem skickade hit hen, Sa hon plötsligt. Ingen. Jag bara kom. hen hade sina skäl att komma. Hör han till sheriffens folk? Jag försäkrade henne att jag inte gjorde det. Har han verkligen inte det gamles tecken? Jag förnekade det. Se upp vart han går. Se upp med vart han går, annars kan det se eller höra honom. Eller mästaren kan göra det och mästaren tycker inte om att folk frågar och snokar för mycket. Och när mästaren inte tycker om något kallar han ner det från himlen eller från bergen. Det slog mig att jag inte en enda gång under den gamla kvinnans berättelse hade tvivlat på hennes uppriktighet. Hon trodde fullt och fast på det hon sa. Hon var inte helt medveten om vad allt det hon berättade innebar, men hon trodde att det fanns en främmande kraft som visade sig på olika sätt och var fientlig till människosläktet. Det var jag övertygad om. Ibland lät hon nästan religiös och när jag fortsatte fråga ut henne fann jag till min förvåning att hon tillhörde den kongregationalistiska församlingen, fast hon inte så ofta kom till kyrkan och att hon ägde en fast gudstro. En tro som uppenbarligen inte alls stred mot hennes fruktan för det utomjordiska varelse som levde ett så kraftfullt liv i hennes tankar. När jag slutligen lämnade henne var jag övertygad om att det mörka vatten som både jag och min kusin simmade i var allt för djupa för oss båda. Den milda form av personlighetsklyvning som plågade min kusin på egendomen komplicerade saken ytterligare och det stod klart att jag måste vända mig till någon annan för att få hjälp annars skulle jag misslyckas i mitt sökande och släppa fram Gud alena vet vilka krafter för jag befann mig nu i ett sådant sinnestillstånd att jag utan vidare kunde tro på ondskefulla makter som lurade i bergen för att krossa mänskligheten. Jag var mycket tankfull när jag körde hemåt. Förlorad i en labyrint med många ingångar men ingen väg ut. Ett virvar av gångar som inte ledde någonstans. Jag befann mig därför på ganska dystert humör när jag återkom till huset, där jag fann min kusin i biblioteket. Han hade uppenbarligen inte förväntat sig att jag skulle komma tillbaka så snart. För när jag steg in gömde han hastigt undan det papper han arbetat med dock inte förrän jag hade skymtat en del egendomliga diagram och skisser. Hans förvånande hemlighetsfullhet fick mig att också hålla tyst. Jag sa inget om vad jag hade varit och jag lyckades undvika hans frågor, vilket irriterade honom en hel del fast han inte sa något. I själva verket tycktes min närvaro besvära honom och han måste ha tyckt att jag uppträdde likadant gentemot honom. Lyckligtvis var det långt lidet på dagen. Efter kvällsmaten gick jag så fort jag kunde upp till mitt rum. Jag sa att jag hade huvudvärk, vilket inte var helt osant och man kan säga att mina förvirrade tankar kan liknas vid ett slags andlig huvudvärk. Med tanke på det som hände den natten vill jag på alla sätt visa att jag inte var sjuk eller påverkad. Mina tankar var kaotiska. Men jag var inte så förvirrad att jag kunde falla offer för vilka hallucinationer som helst. Faktum är att jag var ovanligt uppmärksam, kanske för att jag undermedvetet anade att något kunde inträffa när som helst. Kvällen inleddes precis som föregående kväll med grodornas öronbedövande oväsen, vilket höjde sig likt en satanisk konsert från träskområdet mellan tornet och huset. Solen hade knappt hunnit gå ner och jag hade ännu inte gått upp till mitt rum när oväsendet började. Inte som man kunnat förvänta sig med några enstaka kväkningar här och där vilka sedan gradvis växte till en fullödig grodkonsert utan med full styrka som om grodorna gav hals på någon överenskommen signal. Min kusin låtsades inte höra deras helvetiska skränanden och jag sa inget eftersom jag inte visste vad han skulle säga om jag återigen tog upp det samtalsämne jag försökt ta upp föregående kväll. Jag stördes emellertid mer av oljudet när jag hade gått till mitt rum, även om det var mindre öronbedövande där. Ändå var jag fast besluten att inte låta min fantasi löpa fritt. Jag ägnade mig energiskt åt en bok som jag alltid haft med mig på mina resor Kenneth Grahams Det susar i säven och börjar än en gång läsa om de underbara personerna Råttan, Mullvaden och Paddan. Jag gladdes lika mycket som alltid åt deras äventyr och efter en mycket kort stund, om man betänker vad som hänt och hände omkring mig, var jag försjunken i det ljuvliga engelska landskapet med dess eviga flod som rinner genom den hemtrevliga sagovärlden. Jag läste ganska länge och fast jag aldrig helt glömde grodornas kväkande var jag ordentligt uppslukad av boken. När jag slutligen lade den ifrån mig var det nästan midnatt och månskäran hade vridits till det västra himlavalvet från sin forna plats öster om Zenit. Jag släckte lampan i mitt rum eftersom jag var lite trött i ögonen. Ändå var jag inte trött. Jag var avslappnad, bara en aning bekymrad och sålunda satt jag en stund medan de olika bitarna i Billington-gåtans pussel återigen lade ut sig för min inre syn. När jag försökte reda ut problemet blev jag medveten om att min kusins dörr öppnades och att han steg ut i korridoren. Jag tror att jag omedelbart förstod att han var på väg till stentornet. Jag minns att jag först tänkte hejda honom men att jag höll tillbaka impulsen. Jag hörde honom gå ner för trappan, sedan var det tyst en stund innan jag hörde ljudet av porten som stängdes. Jag gick genom korridoren till hans rum varifrån jag kunde se ut över gräsmattan som Ambrose måste korsa för att nå skogsområdet mellan huset och träsket. Jag såg honom gå där nere och greps återigen av en impuls att skynda efter honom. Men jag hejdades av mer än förnuftet. Jag var medveten om något som liknade fruktan. Jag kunde inte veta om min kusin gick i sömnen som han gjort tidigare. Det var mycket möjligt att han var vaken och i så fall skulle han inte tycka om att jag kom efter honom. Jag stod en stund obeslutsam vid fönstret, sedan slog det mig att jag borde kunna ta reda på om Ambrose gick till tornet genom att helt enkelt gå ner till biblioteket och klättra upp till det målade fönstret varifrån jag i månskenet borde kunna se om en skepnad uppenbarade sig i den öppning han hade tagit upp i taket. När jag slogs av den tanken borde Ambrose ha nått fram till tornet, så jag skyndade ner för trappan och in i biblioteket där jag häpnade över hur månskenet flammade i det målade fönstret. De mångfärgade glasytorna skimrade så intensivt att allt sammans tycktes röra sig och ljuset spreds i hela rummet. Jag klättrade upp på bokhyllan och kikade efter en liten stund ut genom det ofärgade glaset i fönstrets centrum. Jag har tidigare beskrivit den egendomliga illusion jag upplevde när jag förut såg ut genom detta glas. Den effekt jag nu upplevde var likartad, men vid första anblicken fanns det inget som tydde på en illusion utan snarare av kraftig visuell förstärkning, för den scen som mötte mina ögon var det landskap jag förväntat mig att se men badande i ett månvitt ljus som var långt starkare än månsken så allt förändrades till något främmande och okänt. Ur detta landskap höjde sig tornet men nu tycktes det vara mycket närmare än tidigare. I själva verket tycktes det inte vara längre bort än skogsbrynet. Ändå var proportionerna och perspektivet helt korrekt så jag samtidigt hade en känsla av att betrakta scenen genom en kikare och av att allt var som det skulle vara. Jag var emellertid inte intresserad av perspektivet eller ens av det intensiva ljuset från månskäran utan av tornet. Trots den sena timmen, det var nu efter midnatt, såg jag tydligt att min kusin stod på den lilla plattformen högst upp i tornet. Halva hans kropp syntes i månskenet och när jag upptäckte honom stod han med armarna sträckta mot det västra himlavalvet där vinternätternas stjärnbilder lyste mycket lågt på himlen. Aldebaran i hyaderna, en del av Orion och lite högre upp Sirius, Capella, Castor och Pollux, liksom planeten Saturnus, fast dessa försvann litet i månens strålglans. Senare slog det mig att jag såg min kusin tydligare än jag borde ha gjort med tanke på perspektivet, avståndet och tidpunkten. Men just då följde mig inte in av ett mycket gott skäl. För jag såg något långt viktigare än dessa detaljer vilka bara var ramen för de fasansfulla visioner som nu visade sig för mina ögon. För min kusin Ambrose var inte ensam. Han hade ett slags utväxt, inget annat ord kan beskriva det, som varken tycktes ha början eller slut. Som hela tiden förändrades men samtidigt visade alla tecken till att vara levande. En utväxt som samtidigt hade obestämda drag av orm, fladdermus och ett väldigt formlöst monster från den period i jordens urtid då livet ännu inte riktigt hade lämnat urslemmet. Detta var inte heller allt jag kunde se för omkring Ambrose, på tornets tak och i luften däromkring fanns andra skepnader som ingen tunga kan beskriva. Närmast honom på taket satt två paddliknande varelser vilka hela tiden tycktes förändra form och utseende och från vilka kom ett spöklikt drillande tjut som besvarades av grodornas kväkande kör som nu hade stegrat till ett vrålande crescendo. Och i luften omkring honom slingrade sig ormliknande skepnader med egendomligt formade huvuden och groteska kloförsedda bihang vilka höll sig uppe med hjälp av ofantligt stora svarta vingar. Denna syn, som under normala omständigheter skulle ha slagit mig till marken, var så otrolig att jag först trodde att jag förlorat vettet. Att mina grubblerier över händelserna i Billingtons skog och dess omgivningar hade lett till de här hallucinationerna. Nu inser jag naturligtvis att denna form av rationalisering bara är ytterligare bevis för att varelserna inte var fantasifoster. Runt tornet syntes också en oavlåtlig rörelse. De vingförsedda varelserna uppenbarade sig och försvann hela tiden som om de försvann in i och dök upp ur en annan dimension. De oformliga skepnaderna på tornets tak var ibland väldiga, ibland värjartat små och utväxten från min kusin var så ohyggligt föränderlig till formen att jag inte kunde slita blicken från den. När jag säger att utväxten var föränderlig vet jag att ordet inte kan ge ens en aning om det som skedde inför mina förfärade ögon. För detta ting, som först framstod som en utväxt i vår dimension, med fokuseringspunkten vid Ambrose i tornet, övergick i tur och ordning i en väldigt oformlig massa av kött, blänkande som en orm och försedd med oräkneliga, slingrande tentakler av alla tänkbara längder och former, ett svart pälsklätt ting med stora röda ögon i olika delar av kroppen. En djävulsk skamlöshet med vissa drag av bläckfisk eftersom den tycktes ha en liten torso med tentakler som var hundratals gånger så stora, vilka slog sig fram och åter på ett fantastiskt sätt och vilkas ändar bokstavligen förtonade i fjärran medan torson öppnade ett väldigt öga som blickade på min kusin och under det blottade ett gap som utstötte ett ekande vrål, varvid varelserna på tornet och paddorna i träsket ökade sitt oväsen till outhärdlig styrka, och min kusin utstötte förfärliga darrande läten, som lät fasansfullt omänskliga och fyllde mig med en skräck, vars like jag aldrig hade upplevt tidigare. För bland det ljud han frambringade fanns ett av de namn som ofta hade förekommit i skrifterna, alltid i ohyggliga sammanhang. Ngai, Ngaa, jag jag Sofot. Och allt detta bildade ett sådant tjutande och vrålande och bestialiskt tumult att jag trodde att hela världen måste höra det. Och jag vacklade tillbaka från fönstret, återigen övermannad av den förfärliga ondskan som denna gång inte välde mot mig från väggarna så mycket som från fönstret. Jag snubblade och föll ner på golvet där jag stod stöd på ena knät en stund. Sedan reste jag mig darrande upp och lyssnade, rädd för det ljud jag nu skulle höra. Men jag hörde ingenting. I min förvirring och undran över vad som nu hände klättrade jag tillbaka upp för bokhyllan trots att hela min varelse bönföll mig att fly. Jag kände att jag måste ha upplevt en otrolig hallucination och att jag än en gång måste se ut mot stentornet i skogen. Sålunda sliten mellan lusten att undersöka och driften att fly återvände jag till min forna plats och såg ut mot den förfärliga scenen. Jag såg tornet, jag såg den månbelysta skogen och månen som var på väg ner i väster och från en stjärna syntes något som tycktes vara ett darrande dimstråk som blåsade till och försvann. Men av det som gjort ett så våldsamt intryck på mig strax innan syntes ingenting. Tornet var öde och fast grodornas kör fortfarande jöd hördes inga andra ljud det fanns ingenting på eller omkring tornet och jag såg inga spår av min kusin Ambrose. Jag stod ett ögonblick tätt intill glaset och stirrade oförstående på scenen. Sedan insåg jag att min kusin måste vara på väg tillbaka. Han kanske redan närmade sig huset och jag drog mig snabbt tillbaka efter en snabb blick ut genom fönstret. Jag tog mig tyst ner till golvet, lämnade biblioteket och skyndade upp för trappan till mitt rum dit jag nätt och jämt hade kommit när jag hörde hur det smällde i ytterporten och Ambrusys steg. Sedan stelnade jag till. Vilka steg var detta? Det måste vara mer än en person. Och så långsamma, så släpande och vilka viskningar som hördes från trappans fot. Lång tid. En guttural röst, men otvivelaktigt Ambroses. Ja, mästare. Är jag förändrad? Nej, endast i ansikte och klädedräkt. Har du varit fjärran? Till eh, och Carcosa. Eh, och ni, mästare? Många platser, många ansikten i forna tider och kommande tider. Tala lågt, här finns fara. En utomstående av mitt blod finns i huset. Ska jag sova? Behöver du det? Nej. Vila då och vänta. I morgon är det som alltid tidigare. Ja, mästare. När du behöver mig finns jag i köksrummet som tidigare. Vänta, vet du året sådant människorna mäter tid? Nej, mästare. Har jag varit borta länge? Två år? Tio? Ambroses låga skratt var ohyggligt att höra. Endast ett andetag i tiden. Mer än tjugo gånger tio. Stora förändringar har skett, precis som de gamle förutsåg och lät oss veta. Du ska få se allt. natt, mästare. Ja, ja, väl talat. Det var länge sedan du sade det. Vila ordentligt, för vi har mycket att göra med att göra allt redo för dem och öppna porten. Tystnad, frånsett min kusins långsamma steg i trappan. Ljudet var än mer förfärande genom dess vardaglighet efter allt det jag sett. Om jag verkligen hade sett något genom biblioteksfönstret efter det jag hört från trappans fot. Om jag verkligen hade hört denna olycksbådande dialog för jag började redan tvivla på mina sinnens vittnesbörd. Min kusin kom gående genom korridoren. Han gick in i sitt rum och stängde dörren efter sig. Efter en liten stund hörde jag hur det knakade i hans säng. Sedan blev det tyst. Min första impuls var att fly omedelbart. Men en flykt skulle väcka min kusins misstänksamhet utan att mildra hans fientlighet och jag visste att det vore otänkbart. Men tillsammans med den impulsen kom en ny reaktion. Känslan av att jag övergav Ambrose. Vad som än skulle ske härnäst måste en sak ske. Jag måste träffa Dr. Harper en gång till. Jag måste berätta för honom allt som hänt och visa honom dokumenten från min kusins bibliotek. Eller skaffa kopior av dem. Vid den här tiden på natten var jag inte tilltalad av att göra det men jag insåg att det måste ske. Innan jag lämnade huset måste jag skriva en detaljerad genomgång av allt som hänt till ledning för den eller det som en gång skulle försöka lösa mysteriet i Billingtons skog. Jag sov inte den natten. Nästa morgon väntade jag tills min kusin gått ner för trappan innan jag lämnade mitt rum och då gjorde jag det med bävan, rädd för vad jag skulle få se. Mina farhågor var emellertid ogrundade. Jag fann Ambrose i full färd med att laga frukost. Han verkade vara på mycket gott humör och hans utseende förjagade all min fruktan, även om minnet av mina nattliga upplevelser inte bleknade. Dessutom var han riktigt talträngd. Han hoppades att oväsendet från träsket inte hade hållit mig vaken för länge. Jag försäkrade honom att det inte hade besvärat mig. Grodorna hade varit ovanligt ljudliga, sa han och vi borde kanske försöka komma på något sätt att minska deras antal. Av någon anledning blev jag omedelbart skrämd av förslaget. Jag kunde inte låta bli att påminna honom om Elias direktiv varvid han log på ett sätt som jag tyckte verkade mycket hotfullt och nedlåtande som om han ville säga att han visste vad Elia menat och att det inte bekymrade honom. Denna oväntade reaktion gjorde mig ännu mer bekymrad fast jag ansåg det nödvändigt att dölja mina känslor. Han sa att han skulle vara sysselsatt utanför huset större delen av dagen och att han hoppades att hans frånvaro inte skulle besvära mig. Han hade upptäckt att en del arbete måste göras i skogen. Jag dolde min förtjusning, för när han var ur vägen kunde jag utan svårighet plocka fram papperen och böckerna i biblioteket. Ändå ansåg jag att jag måste hålla god min och åtminstone fråga om jag kunde hjälpa honom. Han log. Det var generöst av dig, Steven, men faktum är, jag har glömt att berätta det för dig, att jag har en hjälpreda. Jag anställde en karl när du var i om häromdagen och jag borde kanske berätta lite om honom så du inte blir skrämd. Han är lite gammaldags i språket och han klär sig lite ovanligt. Faktum är att han är indian. Jag kunde inte dölja min häpnad. Du verkar förvånad. Jag är förbluffad, sa jag. Hur har du kunnat hitta en indian här i trakten? Tja... Han kom hit och jag anställde honom. Man kan inte ana vad som fortfarande finns här i bergen. Han reste sig och började duka av bordet, fast jag fortfarande åt. Sedan vände han sig om och gav mig en sista förfärande upplysning. Det är ett egendomligt sammanträffande som borde roa dig. Han heter Kwamis. Tredje kapitlet Winfield Phillips berättelse Stephen Bates kom till doktor Seneca Laphams arbetsrum i Mescatonic Universitys huvudbyggnad strax före middagstiden den 7 april 1924 ditsänd av doktor Armitage Harper, som tidigare haft en tjänst vid biblioteket. Han var en man i en ålder av ungefär 47 år, väl bibehållen och lite grånad. Fast han uppenbarligen ansträngde sig för att behärska sig föreföll han djupt upprörd och jag bedömde att han var neurotisk och en potentiell hysteriker. Han hade med sig ett tjockt manuskript som bestod dels av en skildring av vissa händelser som han upplevt, dels av ett antal dokument och brev som han hade skrivit av. Eftersom doktor Harper hade ringt och meddelat att Mr Bates skulle komma visades han raka vägen in till Dr. Lapham, vilken verkade mycket angelägen att få träffa honom. Detta fick mig att tro att manuskriptet rörde någon aspekt av de antropologiska forskningar som min chef är så intresserad av. Han presenterade sig och ombads att genast berätta vad han ville ha sagt. Han gjorde det utan vidare uppmaning. Hans berättelse var ganska spänd och förvirrad och tycktes ha något att göra med häxeri och svart konst. Jag insåg dock snabbt att min reaktion på Bates historia var ointressant. För min chefs ansiktsuttryck, hans spända läppar, tankfulla blick, rynkade panna och framförallt den intensiva koncentrationen när han lyssnade visade tydligt att åtminstone han fäste stor vikt vid Bates berättelse som nu strömmade ur honom som en flod och inte upphörde förrän han kom att tänka på sitt manuskript. Då avbröt han sig, överlämnade pappersbunten och bad dr Lapham att genast läsa det. Till min förvåning gjorde min chef det. Han började läsa nästan ivrigt räckte mig papperen ett efter ett allt eftersom han var färdig med dem. Han bad mig inte om några kommentarer och jag gav inga. Jag läste den märkliga texten med en växande häpnad som blev ännu större när jag observerade att doktor Lärphems händer ibland darrade. Han blev färdig före mig, lite drygt en timme efter det att han börjat läsa den prydliga vårdade handstilen sedan såg han skarpt på vår besökare och bad honom berätta resten. Det fanns inte mer att berätta, sa Bates. Han hade berättat allt. Det var uppenbart att han hade lyckats skriva av alla dokument och andra handlingar som hade med saken att göra, åtminstone det som han trodde var viktiga. Blev ni aldrig störd när ni gjorde det? Inte en enda gång, inte förrän jag var färdig. Då kom min kusin tillbaka. Jag såg indianen. Han var klädd ungefär som jag har trott att Naranganset-indianerna var klädda förr i tiden. Min kusin ville att jag skulle hjälpa honom. Verkligen? Med vad? Det verkade som om varken han eller indianen eller båda två tillsammans kunde lyfta den där stenen med inristningarna som min kusin hade lossat ur tornets tak. Jag tyckte att en ensam person borde kunna lyfta den och sa det. Min kusin slog vad med mig om att jag inte orkade bära den ensam. Han förklarade att han ville att den skulle föras bort och grävas ner ett stycke från tornet. Jag kunde utan svårighet göra det utan hans hjälp. Fick ni inte hjälp av er kusin? Nej, inte av indianen heller. Min chef gav vår besökare papper och penna. Kan ni göra en skiss över tornets omgivningar och pricka in ungefär var ni grävde ner stenen? Bates såg lite förbryllad ut men gjorde det. Dr Lapham tog allvarligt emot pappret och placerade det bland manuskriptets sista ark som jag gav honom. Han lutade sig tillbaka med fingertopparna pressade mot varandra. Tyckte ni inte att det var underligt att er kusin inte hjälpte er? Inte alls. Vi hade slagit vad. Jag, jag vann. Jag förväntade mig naturligtvis inte att han skulle hjälpa mig vinna vadet när han skulle tjäna på att jag förlorade. Var det allt han ville ha hjälp med? Ja. Såg ni några spår av vad er kusin hade gjort? Jo då. Han och indianen tycktes ha städat upp runt tornet. Jag såg att märkena efter klor och vingslag som funnits där tidigare hade borstats bort. Jag frågade om dem, men min kusin sa bara ointresserat att jag måste ha inbillat mig att jag sett dem. Är er kusin alltså medveten om att ni fortfarande är intresserad av det som har hänt i Billingtons skog? Naturligtvis. Kan ni lämna ert manuskript här hos mig tills vidare, mr Bates? Han tvekade men gick slutligen med på det om det kunde vara till nytta för min chef, vilket dr Lapham försäkrade att det vore. Ändå verkade han ganska ovillig att lämna det ifrån sig och han var speciellt noga med att ingen annan fick se det. Dr Lapham lovade honom att manuskriptet skulle hållas väl inlåst. Är det något speciellt jag borde göra? frågade mr Bates sedan. Ja, en sak mer än något annat. Jag vill gärna reda ut den här historien så jag gör allt jag kan. Res då hem. Till Boston? Nu, genast. Jag kan inte lämna honom ensam med det som finns i skogen, protesterade Bates. Dessutom skulle han bli misstänksam. Ni motsäger er, mr Bates. Det spelar ingen roll om han blir misstänksam. Och efter vad ni har berättat för mig tror jag nog att han kan handskas med vad som helst som skulle kunna hota honom. Bates log lite pojkaktigt Stack handen i han och tog fram ett brev som han gav min chef. Låter det här som om han kan handskas med sina problem utan hjälp? Dr Lapham läste långsamt brevet, vek ihop det och stoppade tillbaka det i dess kuvert. Som ni har sagt har han förändrats en hel del sedan han skrev det här brevet och bad er komma. Vår besökare medgav det. Han ville dock hålla fast vid sin tidigare plan, nämligen att återvända till sin kusin och stanna där till någon senare tidpunkt då han kunde resa mindre brådstörtat. Jag tror att det vore klokast för er att resa till Boston omedelbart. Men om ni absolut vill stanna därute föreslår jag att ni gör det så kort tid som möjligt, helst inte mer än tre dagar. När ni reser tillbaka till Boston kanske ni kan besöka mig innan ni går på tåget. Vår besökare gick med på det och reste sig för att gå. Ett ögonblick, mr Bates, sa doktor Lapham. Min chef gick genom rummet till ett kassaskåp, låste upp det, tog ut något och återvände till sitt skrivbord. Han placerade föremålet framför Bates. Har ni sett något som liknar det här? Mr Bates. Bates såg på det, en liten barrielief, ungefär 17 centimeter hög, föreställande ett bläckfiskliknande monster med huvudet inramat av tentakler, med vingar på ryggen och med stora klor på de nedre extremiteterna. Bates betraktade den med förfärad fascination medan doktor Lapham väntade tålmodigt. Det liknar, men samtidigt är det inte riktigt som de där varelserna jag såg eller som jag trodde att jag såg genom biblioteksfönstret den där natten, sa Bates slutligen. Har ni aldrig tidigare sett en basrelief av det här slaget? frågade doktor Lapham. Inte heller en teckning eller ristning. Bates skakade på huvudet. Det liknar varelsen som flög runt tornet. Det som kan ha gjort klomärkena i snön men det liknar också det som min kusin pratade med. Aha, var det så ni tydde scenen? Som om de pratade? Jag har inte tänkt närmare på det, men så måste det ha varit. I alla fall någon slags kommunikation. Bates stirrade fortfarande på barriären vilken såvitt jag kunde minnas kom från någon plats i Antarktis. Den är ohyglig, sa han slutligen. Det kan man verkligen säga. Det mest ohyggliga med den är att den kanske har skulpterats efter levande modell Bates grimaserade och skakade på huvudet. Jag kan inte tro det. Vi vet inte, mr Bates. Men det finns många av oss som finner det lätt att tro lösa rykten samtidigt som vi förnekar våra egna sinnens vittnesbörd genom att övertyga oss själva om att vi har utsatts för hallucinationer. Han ryckte på axlarna. Tog upp barreliefen och såg tankfullt på den en liten stund innan han lade den ifrån sig igen. Vem vet, Mr Bates. Eh, det här arbetet är primitivt, liksom dess föremål. Men nu vill ni naturligtvis resa tillbaka, fast jag fortfarande rekommenderar att ni reser hem till Boston. Bates skakade på huvudet, tog avsked och gick. Dr Lapham reste sig och sträckte på sig. Jag väntade på att han skulle visa tecken till att gå ut och äta en försenad lunch. Inget sådant hände. Istället satte han sig igen, drog till sig Bates manuskript och började putsa sina glasögon. Han log, lite bistert tyckte jag, åt min förvåning. Jag är rädd att ni inte tar mr Bates och hans historia särskilt mycket på allvar, Philips. Ja, det är sannerligen den underligaste historia som någonsin har kokats ihop för att förklara de där mystiska försvinnandena. Inte underligare än omständigheterna kring försvinnandena och uppdykandena. Jag tänker inte vifta bort det här. Ni tror väl inte att det är sant? Han lutade sig bakåt med glasögonen i handen och gav mig en blick så jag tystnade. Ni är mycket ung. Därefter inledde han en föreläsning i miniatyr som jag lyssnade på med respekt och växande häpnad, snart glömsk av min hunger. ”Jag måste veta tillräckligt om hans forskningar”, sån han, ”för att vara medveten om de ofantliga mängder legender och trosuppfattningar, speciellt bland primitivare kulturer, som fortfarande existerar i världen.” Det fanns till exempel vissa avlägsna delar av Asien som givit upphov till ofattbara kulter som dykt upp på märkliga ställen i vår tid. Han erinrade mig om att Kimmich för länge sedan menade att Chimokokulturen hade uppstått i Kinas inre, fast Kina inte existerade på den tiden. Med risk för att verka banal nämnde han de märkliga skulpturerna och ristningarna på Påskön och i Peru. Dyrkandet av vissa gudomligheter har utan tvivel levt kvar, ibland i nya former, ibland oförändrat, men aldrig helt oigenkännligt. I den indiska ariska kulturen, kanske den äldsta som fortfarande finns kvar och kunde hoppas på att leva vidare, fanns å ena sidan de druidiska riterna och å andra sidan häxriterna, speciellt i vissa delar av Frankrike och Balkanländerna. Hade det inte slagit mig att sådana mönster i trosföreställningarna hade vissa påfallande likheter? Jag sa att i grunden är alla sådana trosföreställningar likadana. Han pekade på vissa mindre uppenbara likheter som ingen kunde förneka. Han sa att idén med varelser som skulle återkomma inte på något sätt var begränsad till en viss folkgrupp Tvärtom fanns det vissa oroande tecken på att det i avlägsna vrår av jorden fanns grupper av människor som tillbad urgamla gudar eller gudalika varelser. Gudalika i så mått och att det var så totalt olika människan och allt jordiskt liv att de betraktades som gudar. Och de var onda till naturen. Han höll upp pareljefen. Ni vet att den här kommer från Antarktis. Vad tror ni att den kan föreställa? Om jag måste gissa skulle jag säga att det förmodligen är någon slags klumpig, primitiv skulptörs uppfattning av vad indianerna kallar Wendigo. Inte illa gissat, frånsett att det finns mycket lite i Antarktis trosföreställningar som tyder på en varelse liknande Wendigo i Arktis. Nej, den här hittades under en glaciär. Den är mycket gammal. Faktum är att den tycks vara äldre än kimokulturen. Den är därmed unik i det avseendet. Den är inte unik i andra. Det förvånar er kanske att höra att liknande skulpturer har dykt upp i olika tidsåldrar. En del av dem kan vi spåra ända tillbaka till croh människan och ännu längre till gryningen av det vi gärna kallar civilisationen. Vi har exemplar som har skulpterats under Ming-dynastin under de första ryska härskarnas tid som har gjorts på Hawaii och Västindien i Java i vår egen tid och i puritanernas Massachusetts. Ni kan tyda det hur ni vill. Vad som just nu intresserar mig är något helt annat nämligen att det är mycket sannolikt att det var en bild av denna gestalt, kanske en miniatyr som Ambrose Joart förväntades ha med sig när han stannade i Dunwich för att fråga om vägen till mrs Bishops hus. och De båda karlarna vid kyrkan frågade om han hade tecknet. ”Menar ni verkligen att det kan ha funnits” ”något slags levande förebild till den här barreljefen? frågade jag. Jag stod inte bredvid konstnären när han gjorde den, sa han uppgivet, men jag är inte högmodig nog att förneka möjligheten. Tror ni alltså, kort sagt, på den där historien som Bates berättade? Jag är rädd att den är helt sann, inom vissa gränser. Inom trons gränser, sa jag. Det är lätt att tro utan några som helst bevis och mycket svårt inför bevis som inte borde finnas där. Han skakade på huvudet. Ni lade väl märke till att en av era egna förfäder förekom i papperen? Pastor Ward Phillips? Ja. Jag vill inte utnyttja er, men skulle ni kunna gå tillbaka i er familjs historia och ge mig lite biografisk information om den där prästmannen efter hans bråk med Elijah Billington? Jag är rädd att hans liv inte var särskilt märkligt. Han levde inte länge efter det där och han drog en hel del löj över sig genom att försöka köpa tillbaka exemplar av sin bok om egendomliga händelser i New England. Undergöra i New Englands kanan och bränna dem. Säger det er ingenting med tanke på Mr Bates manuskript? Det är säkert ett rent sammanträffande. Jag tror att det är mer än så. Er förfader uppträder likt en man som har sett djävulen och försöker göra avbön. Dr Lapham var en mycket seriös herre och under den tid jag var hans assistent hade jag sett mycket märkligt och oförklarligt. Det faktum att det mestadels hade inträffat på avlägsna, nästan oåtkomliga platser innebar inte att inte något liknande kunde inträffa i vår egen miljö. Dessutom erinrade jag mig tidigare tillfällen där Dr Lapham tycktes ha stött på monstruösa myter vilka dolde ohyggliga, förlamande hemligheter och djup. Menar ni att Elijah Billington stod i förbund med djävulen? frågade jag. Jag skulle kunna svara både jakande och nekande. Det kända bevisen tyder definitivt på att han sysslade med förbjuden kunskap. Elijah Billington var uppenbarligen en man som var före sin tid. Intelligentare än flertalet människor i sin generation och med förmåga att känna igen verklig fara när han ställdes inför den. Han ägnade sig åt riter och ceremonier som utan tvivel hade sina rötter i människosläktets gryning. Men han kunde undslippa konsekvenserna. Så förefaller det. Jag tror det vore klokt att omsorgsfullt gå igenom de där dokumenten. Jag tänker inte slösa bort någon tid. Jag tror att ni tar för allvarligt på det här tramset. Han skakade på huvudet. Jag tycker inte om forskningens sätt att etikettera allt man inte omedelbart förstår eller som inte passar in i redan fastställda ramar som tillfälligheter, hallucinationer eller liknande. Vad beträffar det, det som har hänt i Billingtons skog och dess omgivningar skulle jag vilja säga att det inte finns några vetenskapliga möjligheter att säga att det är tillfälligheter att egendomliga försvinnanden sker i trakterna runt Dunwich varje gång egendomliga ljud hörs i Billingtons skog. Vi behöver inte bry oss om Mr Bates manuskript överhuvudtaget frånsett där han har citerat samtida källor som vi själva kan kontrollera om vi inte litar på vad Bates har skrivit. Dessa fenomen har uppträtt minst tre gånger under loppet av mer än 200 år. Jag är övertygad om att de i början skyldes på häxeri. Och med all säkerhet var det någon olycklig människa som plågades och avrättades som straff för händelser som man inte hade med att göra. Häxprocessernas tid var inte så avlägsen och skurkar har alltid funnits. På Elijah Billingtons tid måste någon glimt av sanningen ha nått fram till pastor Ward Phillips och bokanmälaren John Droven och de besökte Billington varefter något hände dem. Droven försvann och dök upp igen precis som andra offer i Dunwich. Pastor Ward Phillips kunde inte erinra sig någonting om besöket hos Billington förutom att han hade varit där. Senare försökte han förstöra alla exemplar av sin bok, vilken, observera detta, innehöll uppgifter om händelser av liknande art som inträffat långt tidigare. I vår egen tid finner vi att mr Bates möter en oförklarlig fientlighet från Ambrose Duarts sida efter det att kusinen har vädjat till honom att komma. Det finns vissa gemensamma drag i allt detta. Jag medgav det. Jag vet att vissa skulle mena att huset i sig är ondskefullt och det sägs också i Bates manuskript där han menar att det kan finnas något slags spår efter gammal ondska i väggarna. Men jag tror att det är betydligt mer än så. Mycket, mycket mer. Något oändligt mer ohyggligt och ondskefullt som har långt större omfattning än vi just nu kan ana. Allvaret i Dr. Laphams röst och uppträdande gjorde det omöjligt att betvivla den vikt han fäste vid Bates manuskript. Han tänkte uppenbarligen undersöka saken ordentligt och hans sätt att nu börja plocka ut diverse böcker ur sina hyllor visade att han verkligen inte tänkte slösa bort någon tid. Han föreslog att jag skulle gå och äta lunch och på vägen lämna ett meddelande till doktor Armitage Harper som han genast skrev. Han föreföll nu mycket upprörd. Han skrev snabbt och med sin vanliga prydliga handstil väck ihop lappen, stoppade den i ett kuvert som han omsorgsfullt klistrade igen och gav mig med tillsägelsen att jag borde äta en ordentlig lunch, för vi kommer kanske att vara här till långt efter kvällsmålet. När jag återkom tre kvart senare fann jag doktor Lapham omgiven av böcker och papper, däribland en stor förseglad bok som jag kände igen som tillhörig universitetsbiblioteket utan tvivel översänd på doktor Laphams begäran. Sidorna i Bates manuskript hade spritts ut och en del av dem var försedda med markeringar och kommentarer. Kan jag hjälpa till? För ögonblicket bara med att ha ett öppet sinne, Philips. sätter. Han reste sig och gick bort till fönstret varifrån han kunde se ner mot den öppna platsen framför biblioteksbyggnaden och den stora hunden som stod kedja där likt en vaktpost. Men jag tänker ofta på, sa han över axeln, hur lycklig människan är som inte kan sammanföra allt det vetande som står till hennes förfogande. Jag tror att Bates är ett mycket bra exempel på det. Han har noterat vad som tycks vara helt åtskilda informationer. Han undviker konsekvent en förfärande verklighet. Han gör sällan några verkliga försök att få grepp om den. Han hämmas av gamla vidskepliga föreställningar och trosuppfattningar som inte har något med verkligheten att göra utan bara är en följd av genomsnittsmänniskans sätt att reagera. Om den vanliga människan ens skulle få en aning om universums verkliga väldighet, om hon fick en liten glimt av rymdens ofantlighet, skulle hon förmodligen förlora förståndet eller avvisa kunskapen till förmån för vidskeplighet. Det är likadant med andra saker. Bates har antecknat en serie händelser över en tidrymd av drygt två sekler och han har alla möjligheter att lösa mysteriet i Billingtons skog men han gör det inte. Han beskriver händelserna som om de vore bitar i ett pussel. Han drar vissa preliminära slutsatser, till exempel att hans morfars far Elijah Billington sysslade med något egendomligt och förbjudet, vilket åtföljdes av oförklarliga försvinnanden i trakten. Men han går inte längre än så. Han till och med ser och hör vissa fenomen varefter han försöker bortförklara sina egna sinnens vittnesbörd. Han representerar kort sagt en helt normal inställning. När han ställs inför saker som inte är accepterade, så att säga, finner han det både enklare och intelligentare att misstro sina sinnen. Han skriver om inbildning och hallucinationer samtidigt som han är tillräckligt ärlig att medge att hans reaktioner är normala, vilket motsäger hans bortförklaringar. Han tycks visserligen inte ha den nyckel som krävs för att slutgiltigt lösa gåtan, men i grunden saknar han helt enkelt modet att sätta ihop de pusselbitar han har och få fram en bild som är betydligt mer ohygglig än de otydliga antydningar han ger. Så i praktiken tar han till flykten och övervältrar problemet på Dr Harper som skickar det vidare till mig. Jag frågade om han utgick från att Bates beskrivning var helt korrekt. Jag tror inte vi har något annat val. Den är antingen korrekt eller inte. Om vi påstår att den inte är korrekt förnekar vi händelser som har beskrivits, beskådats och antecknats. Om vi bara godtar dessa kända fakta kanske vi bortförklarar alla andra händelser i manuskriptet som utslag av slump eller tillfälligheter utan hänsyn till det faktum att den matematiska sannolikheten för en sådan serie tillfälligheter är så liten att ingen vetenskapsman kan ta med den i sina beräkningar. Jag menar därför att vi egentligen inte har något alternativ. Bates manuskript beskriver en serie händelser som överensstämmer med platsens och personernas kända historia. Om ni skulle vilja påstå att vissa delar av berättelsen är inbildningar, måste ni kunna förklara varifrån han har fått sin enastående fantasi, för hans beskrivningar är konsekventa nästan vetenskapliga och innehåller detaljer som antyder att han verkligen såg något av den art han beskriver och det finns ingenting i människosläktets historia som kan förklara vissa av de där detaljerna. Även om ni vidare skulle mena att dessa så omsorgsfullt beskrivna varelser var produkter av mardrömmar, måste ni medge att det krävs förnuft för att fylla mardrömmar med sådana monster för om ni påstår att en människas mardrömmar eller drömmar kan befolkas med varelser som totalt strider mot hans upplevelser i vaket tillstånd, strider påståendet lika mycket mot vetenskapliga fakta som varelserna i sig. Vi måste utgå från att manuskriptet är korrekt. Vi måste arbeta från den utgångspunkten och bara tiden kan säga om vi gör rätt eller fel. Han återvände till sitt skrivbord och satte sig. Ni minns kanske att ni första året här läste om vissa märkliga riter som utförs av invånarna på Ponape i ögruppen Carolinerna i samband med dyrkandet av en havsgud, en vattenvarelse som man först trodde var den välbekanta fiskguden Dagon. När man antydde detta var införingarna ense om att denne gud var större än Dägon Att Dägon och dennes undergudar var underkastade denne gud. Detta slags urgamla kulter är inte ovanliga och brukar inte bli allmänt kända. Men det skrevs en del om den här på grund av vissa andra upptäckter. Märkliga fysiska egenheter hos en del infödingar som dött i ett skeppsbrott vid kusten jälar, spår av tentakler i torson och i ett fall spår av ögon i ett fjälligt hudparti nära naveln på ett av offren, vilka alla hade tillhört havsgudens kult. Den enda av de där införingarnas trosföreställningar som jag minns tydligt är påståendet att deras havsgud kom från stjärnorna. Ni vet att det finns påtagliga likheter i de religiösa föreställningarna hos atlantiderna mayafolket, druiderna och andra. Och vi upptäcker ständigt nya grundläggande likheter speciellt vad gäller havet och himlen. Till exempel i guden Quetzalcoatl, som har klara likheter med den hellenske Atlas i det att han kommit från någon plats i Atlanten för att bära jorden på sina skuldror. Inte bara i religionen utan också i de rena legenderna som exempelvis i utsträckandet av gudomlighet till mänskliga jättar som förmodans ha kommit från havet, närmare bestämt västerhavet som de grekiska titanerna, öjättarna i de spanska sagorna och Cornwalls jättar. Jag nämner detta för att peka ut de egendomliga likheterna som sträcker sig tillbaka till urtiden, då man trodde att väldiga varelser levde i havsdjupen en tro som uppenbarligen gav upphov till de senare legenderna om jättarnas upphov. Vi borde inte förvånas över att sådana kulter har överlevt på exempelvis Ponape, eftersom sådant har förekommit tidigare. Men vi blir förvånade och förbryllade av fysiska mutationer som har uppträtt här och som senare förklaras med dunkla antydningar naturligtvis inga fakta, om sexuella förbindelser mellan vissa havsinvånare och en del människor i karolinerna. Om detta vore sant skulle det mycket riktigt förklara mutationerna. Men vetenskapen saknar påtagliga bevis för att sådana havsinvånare existerar och förnekar helt enkelt att det är sant. Mutationerna avvisas som negativa bevis och därmed ointressanta och komplicerade resonemang förs för att visa att primitiva drag inte är okända. Infödingarna avfärdas som atavismer och missbildade och alltsammans arkiveras och glöms bort. Om ni eller jag eller någon annan skulle lägga ut dessa händelser efter varandra skulle de löpa flera varv runt jorden och inte bara det de skulle uppvisa vissa oroande likheter som understödde varandra och påvisade att de här märkliga händelserna uppträder regelbundet. Ingen är emellertid beredd att göra en opartisk granskning av dessa isolerade fenomen eftersom det, som i fallet med Mr Bates, finns en mycket påtaglig och mycket mänsklig fruktan för vad man kan upptäcka. Det är enklare att inte rubba de mänskliga cirklarna av fruktan för vad man kan hitta i utsträckningar av tid och rum som ingen av oss är redo att ställas inför. Jag mindes beskrivningen av invånarna på ön Punapei och sa det. Emellertid kunde jag inte förstå min chefs påstående att det hade samband med Bates manuskript även om jag insåg att dr Lapham hade haft sina skäl att påminna mig om saken. Han förklarade det omsorgsfullt för mig. Många av de olika fenomen som antropologer ställdes inför ägde ett visst gemensamt mönster. Det var tron att jorden i en urtid har varit bebodd av ett annat släkte som på grund av vissa dunkla verksamheter förlorade sitt fotfäste i världen och fördrevs av, inom citat, de forna gudarna. Vilka fjättrade dem i tid och rum? eftersom de inte var underkastade tidens och rummets lagar som vi dödliga människor och dessutom kunde förflytta sig i andra dimensioner. Dessa andra varelser är nu fördrivna och fjättrade av fruktade och ohyggliga insegel. Men de lever fortfarande utanför och gör regelbundna försök att återta sin kontroll över jorden och det är underlägsna varelser som nu befolkar den. Underlägsna eftersom de är slavar under naturlagar som inte påverkar de fördrivna varelserna vilka är kända under olika namn vanligast, det gamle och vilka har dyrkats av många primitiva folk, exempelvis invånarna på ön Pornapei. Dessa, det gamle, är dessutom fiender till mänskligheten och man bör inse att de barriärer som finns mellan människorna och den fasa de representerar är helt slumpartade och otillräckliga. Men detta kunde man ha slutit sig till via Bates manuskript och det dokument som följde med det, protesterade jag. Så var det ändå inte. Det här var känt långt innan Bates papper kom till. Bates måste ha upptäckt legenderna. Han var oberörd, men inte desto mindre djupt allvarlig. Även om han hade gjort det skulle det inte förklara det ofrånkomliga faktum att en ohygglig och ytterst sällsynt bok om det gamle och förbindelserna med dem skrevs omkring år 730 i Damaskus av en arabisk diktare vid namn Abdul Al-Hasred, som allmänt ansågs vara galen och som kallade sin bok Al-Asif fast den numera är mer känd i slutna kretsar under sin grekiska titel Necronomicon. Jag menar att om denna legend har upptecknats som fakta för mer än tusen år sedan och vissa icke-mänskliga fenomen idag tycks överensstämma med arabens beskrivningar vore det definitivt ovetenskapligt att påstå att dessa fenomen är frukten av en persons fantasier och skriverier speciellt av en person som inte tycks ha haft förkunskaper i saken. För all del. Fortsätt. Det gamle, fortsatte han, hade vissa likheter med elementen alltså jord, vatten, luft och eld. Och dessa element var också deras medier. Dessutom ägde de vissa övernaturliga krafter och egenskaper som gjorde att de stod utanför tid och rum. Allt detta innebar ett ständigt hot mot mänskligheten och allt jordiskt liv. Det gamle försökte ständigt återkomma till jorden och det fick hjälp av sina troende som till större delen var primitiva i kulturellt eller intellektuellt avseende eller som i fallet med invånarna på ön Poonapé, rena mutationer vilka skapade öppningar genom vilka de gamle och deras utomjordiska undersåtar kunde träda in eller kallas med vissa riter som åtminstone delvis beskrevs av araben Abdullah Hasred och diverse mindre betydande författare som efterlämnat liknande texter komna ur samma källa men utvidgade med fakta som inte var kända på arabens tid. Här gjorde han en paus och såg skarpt på mig. – Förstår ni, Phillips? Jag försäkrade honom att jag gjorde det. Då så. Som jag sagt har det gamle haft olika namn under historiens gång. Bland dem finns vissa mindre betydande varelser som är flest till antalet. De är inte riktigt lika kraftfulla som minoriteten och många av dem är underkastade samma naturlagar som människorna. Den främste av dem är Stolho som sägs ligga död, men drömmande i den okända sjunkna staden Rlaje som vissa författare ansett vara i Atlantis, andra i Miu och några få menar ligger i havet, inte långt från Massachusetts kust. Den näst främste bland dem är Hastor ibland kallad han vars namn inte får nämnas och Hastor, den ofattbare, som sägs finns i Halli i hyaderna. Den tredje är Shub-Nikorat, en ohygglig travesti på en fruktbarhetsgud eller gudinna. Därefter kommer den som kallas gudarnas budbärare, njar lato och speciellt budbärare till den mäktigaste utlöparen av det gamle, den ohygglige Yog-Sothot, som delar makten över Asathot, det blinda och tanketomma kaos i oändlighetens centrum. Jag ser på er att ni känner igen en del av de här namnen. Naturligtvis, de fanns i manuskriptet och i dokumenten. Det skulle kanske intressera er att veta att eh, ni har Lathartep ofta åtföljs av sina ansiktslösa uppenbarelser av varelser som sägs likna väldiga formlösa grodor. Som Bates såg? Ja. Men var var de andra? Det kan vi bara gissa. Men om Nyar Lathotep alltid åtföljs av de där grodvarelserna var han förmodligen en av de där uppenbarelserna. Det gamle har till viss del förmågan att förändra gestalt fast var och en av dem förmodligen har sin egen identitet och gestalt. Abdul al beskriver honom som ansiktslös medan Ludwig Prin i sin De Vermis Mysteries menar att Nyar Latortep var det allseende ögat och von Ljuntz i sin Unaufsprächtlichen Kulten säger att han i likhet med en annan av de gamle sannolikt Stolho var tentakelprydd. Dessa beskrivningar täcker definitivt det Bates såg som en utväxt. Jag häpnade över de legender och trosföreställningar som uppenbarligen fanns att söka i förbindelse med dessa primitiva kulter eller religioner. Jag hade aldrig tidigare hört min chef tala om dessa böcker och han ägde dem definitivt inte. Var hade han hört talas om dem? De finns inlåsta i universitetsbiblioteket Philips. Man får sällan se dem. Den här boken, han knackade med pekfingret på den egendomliga volym jag hade sett när jag återkom från lunchen, är den mest berömda av dem alla och jag måste lämna tillbaka den ikväll. Det är Olaus Wormios latinska översättning av Necronomicon tryckt i Spanien på 1600-talet. Detta är faktiskt den bok som nämns i Bates manuskript och i dokumenten och det var ur denna boks sidor och stycken kopierades av Elia Billingtons kontaktpersoner i olika delar av världen. För det finns fullständiga eller ofullständiga exemplar bara på Widener. British Museum, universiteten i Buenos Aires och Lima, Bibliotek National i Paris och vårt eget, Miskatonic University. En del säger att det finns ett undangömt exemplar i Kairo och ett annat i Vatikanbiblioteket i Rom. Vissa menar också att handkopierade exemplar också finns i privat ego och detta har också delvis bekräftats genom det som Bates fann i sin kusins bibliotek som hade varit Elia Billingtons. Om Billington hade lyckats skaffa en ofullständig avskrift måste också andra ha lyckats med det. Han reste sig, hämtade en flaska gammalt vin från ett skåp och hällde upp ett glas åt sig som han gillande läppjade på. Han stod en stund vid fönstret medan mörkret började tätna utanför och kvällsbullret växte i den ganska lantliga staden Arkham. Sedan återvände han till skrivbordet. Det borde räcka som bakgrundsbeskrivning, sa han. Förväntar ni er att jag ska tro på det? frågade jag. Inte alls, naturligtvis inte. Men låt oss säga att vi godtar det som en preliminär hypotes och går vidare till en granskning av det egentliga mysteriet i Billingtons skog. Jag gick med på det. Då så, låt oss börja med Elijah Billington. Det förefaller som om det var där både Joart och Bates började. Jag tror att vi utan vidare kan medge att Elijah Billington sysslade med något slags opassande verksamhet som kanske, eller kanske inte, kunde jämställas med häxeri. Fast jag förmodar att pastor Ward Phillips och John Droven ansåg det. Vi har vissa bevis som förbinder Elias verksamhet med skogen närmare bestämt med stentornet i skogen och vi vet att detta pågick nattetid efter den timme då kvällsvard ätits, enligt Elias son I denna verksamhet, vad den nu kan ha varit, invigdes också indianen Kwamis, fast uppenbarligen i en tjänande roll. Indianen uttalade en gång, när pojken hörde det, ett namn som är Nayala Samtidigt har vi Bishops brev som visar att Jonathan Bishop i Danwich sysslade med en liknande verksamhet. Dessa brev är ganska öppenhjärtiga. Jonathan hade lärt sig tillräckligt för att kalla ner något från himlen men inte tillräckligt för att stänga öppningen för andra eller skydda sig själv. Det är uppenbart att det som kom som svar på en sådan åkallan hade bruk för människor och det sägs också ganska klart att människor var något slags föda. Om vi kan godta det har vi förklarat de många försvinnandena som aldrig har fått en tillfredsställande förklaring. Men hur förklarar man att liken dök upp igen? Frågade jag. Det har aldrig kommit fram något som har visat var de fanns innan de upptäcktes. Och det kan inte komma fram något. Om de fanns där jag tror att de fanns, i en annan dimension. Slutsatsen är ohyggligt och skrämmande tydlig. Det var inte alltid samma ting som kom när man kallade. Ni minns väl breven och instruktionerna när det gällde att åkalla olika varelser? Och det kom ur en annan dimension och återvände sedan till denna dimension kanske med en underlägsen varelse, kort en människa som den förtärde, antingen det nu var livskraft eller blod eller något annat som vi inte kan föreställa oss. Det var utan tvivel i det syftet, liksom för att tysta honom som John Droven sövdes ner och fördes tillbaka till Billingtons hus och erbjöds som offer på exakt samma sätt som Jonathan Bishop offrade den snokande Wilbur Corey Om man nu medger allt det där det finns ändå vissa motsägelser i dessa kända fakta, sa jag. Ja, jag hoppades att ni skulle observera det. Jo då Man måste se och inse det och det var ett allvarligt misstag av Bates att inte observera det. Låt mig komma med en hypotes. På något sätt som vi inte känner till upptäckte Elijah Billington vissa informationer om det gamla på egendomen. Han undersöker saken, skaffar sig mer informationer och lyckas slutligen använda sig av den gamla stencirkeln och tornet på ön i biflödet till Miskatanikfloden. Det vattendrag som Duart så märkligt kallade Makers genom ett minne som inte var hans eget. Trots sin försiktighet kan han dock inte förhindra att det ibland förekom räder mot invånarna i Dunwich. Han kanske tröstar och ursäktar sig med tanken att det är Bishop som ligger bakom det. Han samlar in delar av Necronomicon från olika delar av världen som vi har sett men samtidigt börjar han bli lite skrämd av väldigheten i den utomjordiska oändlighet som han har nått ut till. Hans angrepp på Drovens anmälan av pastor Ward Philips bok vittnar om två saker. Han har börjat misstänka att hans handlingar inte enbart är hans egna och han har börjat kämpa mot en vilja som inte helt är hans egen. Den direkta attacken mot roven och dennes död för saken till dess spets. Billington avskedar Quamis och med hjälp av de kunskaper han fått ur ekonomikon förseglar han den öppning han har skapat. Liksom han förseglade Bishops öppning efter Bishops försvinnande. Varefter han beger sig till England för att leva sitt eget liv där makterna inte kan komma åt honom. Det låter logiskt. Då så. Låt oss nu se på de instruktioner som Elijah Billington efterlämnade beträffande egendomen i Massachusetts. Han tog fram ett papper skrivet med Bates handstil och lade det i ljuset från bordslampan. Här har vi det. Först uppmanar han alla de som kommer efter mig att behålla egendomen inom familjen. Sedan lägger han fram en uppsättning regler som aldrig förklaras närmare, fast han lite dunkelt säger att ”skälet till dessa återfinns i de böcker som lämnats i det hus som är känt som Billingtons hus, i den skog som är känt som Billingtons skog”. Han börjar med den här regeln. Han får icke förorsaka att vattnet upphör flyta runt ön med tornet eller skada tornet på något sätt eller besvärja stenarna. Vattnet slutade flyta av sig själv och så vitt vi vet ställde det inte till med något elände. Med att skada tornet måste Elijah mena att det inte fick störas så att man återställde den öppning han hade murat igen. Öppningen var naturligtvis den i tornets tak. Han hade murat igen den med en sten försedd med ett tecken som jag inte har sett men som måste vara det forna gudarnas tecken. Tecknet som symboliserar det forna gudarna vilkas makt över det gamle är total. Det tecken som det gamle fruktar och hatar. Deoart skadade det på exakt det sätt Elia hade fruktat. Det besvärjande som Elia slutligen talar om måste syfta på formler eller ramsor som ska mässas för att öppna den inledande kontakten med makterna utanför. Han fortsätter. Han får icke öppna den dörr som leder till sällsamma tider och platser eller inbjuda den som lurar på tröskeln eller ropa till bergen. Den första uppmaningen är bara en förstärkning av förbudet mot att skada stentornet. Den andra uppmaningen gäller en speciell varelse, det är odjur som väntar på att komma till tornet. Vi vet inte vem det kan vara. Det kan vara Nyarlathotep eller Yog-Sothoth eller någon annan. Och Den tredje uppmaningen måste syfta på ett andra stadium i riterna som ska locka ner varelserna utanför. Det tredje stycket är också en varning. Han får icke störa grodorna, speciellt inte oxgrodorna i träsklandet mellan tornet och huset, eller eldflugorna eller de fåglar som kallas nattskäror, på det att han icke må göra sig förlustig sina lås och väktare. Bates började få sina aningar om vad den varningen betydde. Helt enkelt att de här djuren har visat en speciell känslighet för det som kommer från utsidan och deras oväsen ger förvarning så man kan förbereda sig. Varje åtgärd mot dem är ett hot mot en själv. I det fjärde stycket nämns fönstret för första gången. Han får icke röra vid fönstret för att söka förändra det på något sätt. Varför inte? Allt Bates säger tyder på att det finns någon ondskefull egenskap hos fönstret. Om Elijah försökte varna sina efterkommande varför då inte helt enkelt förstöra fönstret? Jag tror att ett förändrat fönster helt enkelt är farligare än fönstret är nu. Nu förstår jag inte, avbröt jag. Säger inte Bates skildring er någonting? Fönstret är egendomligt. Glaset förvränger allt. Det måste ha gjorts i det syftet. Jag tror att fönstret inte alls är ett fönster utan en lins eller ett prisma eller en spegel som visar visioner från en annan dimension. Kort sagt, från tid och rum bortom vår värld. Det kanske också har konstruerats för att bryta strålar som vi inte känner till. Kanske frekvenser som vi inte uppfattar med våra vanliga sinnen. Och det har kanske inte skapats av människor. Vid två tillfällen kunde Bates se genom det mot landskap som inte finns på jorden. Om vi godtar det tills vidare, hur är det då med den sista varningen? Den sista är helt enkelt en upprepning av det viktiga i det som har sagts tidigare. Han får icke sälja eller på annat sätt avhända sig egendomen utan att kräva att ön och tornet på intet sätt får skadas eller förändras, samt att fönstret inte får förändras på något sätt såvida det inte förstörs helt. Här antyds återigen att fönstret på något sätt kan vara farligt. Och det i sin tur antyder att det på något sätt som inte ens Elia känner till helt och hållet är ännu en öppning. Kanske inte en som varelserna från utsidan kan ta sig igenom kroppsligen men en som de kan se in genom och påverka människor. Jag tror att det är den troligaste förklaringen av ett mycket enkelt skäl. Alla informationer vi har tyder på att någon kraft är i verksamhet i huset och i skogen. Elijah förmås att studera och experimentera. Bates skriver att när Duart flyttade in i huset ö, drogs han till fönstret för att undersöka det. Och när han kom till tornet i skogen greps han av en oemotståndlig drift att lossa stenen i taket. Bates skriver själv om sina känslor för huset efter den första oroväckande diskussionen med sin kusin som han felaktigt säger är offer för personlighetsklyvning. Jag har det här, låt mig läsa det för er. Och plötsligt när jag stod där och kände den friska vinden mot min kropp blev jag medveten om en hastigt växande känsla av betryck, av en förkrossande förtvivlan, av vidrighet en tjutande onska runt detta skogsinramade hus, en slingrande, klibbig skamlighet som hörde hemma i människosjälens djupaste och mest stinkande gömslen. Denna onska, detta äckel, denna fasa väckte in likt ett moln i rummet. Jag kände den strömma ut ur väggarna som en osynlig dimma.” Slutsitat. Bates dras också till fönstret och slutligen kan han ganska objektivt följa hur denna kraft styr kusinen eftersom han är förhållandevis ny i huset. Han konstaterar helt korrekt att det är något slags inre kamp. Han tror felaktigt att det är personlighetsklyvning vilket det inte är. Går ni inte väl långt när ni är så säker på den saken? Det finns trots allt en del som talar för att han lider av personlighetsklyvning. Nej då, inte alls. Det är faran med att veta för lite om saken. Inget av de typiska symptomen finns där, frånsett lynnigheten. Ambrose Dewart är uppenbarligen först en ganska sällskaplig människa. En herre som pysslar med sitt, en lantjunkare som vill ha något att syssla med. Sedan blir han medveten om något, han vet inte vad, och blir skrämd. Slutligen kallar han på sin kusin. Bates observerar ytterligare förändringar. Nu besväras George av hans sällskap och efter en tid blir han direkt fientlig. Ibland återgår George till sitt tidigare naturliga tillstånd och han blir sig själv igen under vintern i Boston. Men nästan omedelbart efter återkomsten till huset förra månaden blev han fientlig igen och med tiden övergår fientligheten i misstänksamhet och vaksamhet fast Bates inte tycks ha observerat det så tydligt. Effekten på Bates är att han ena stunden känner sig välkommen och sedan avskydd. Han märker att kusinen slits mellan två sinnestillstånd och inom psykiatrin, som han inte vet mer om än ni, Philips, kan det tyda på personlighetsklyvning. Ni menar alltså att han blev påverkad av någon kraft från utsidan? Vilket slags kraft? Det borde vara rätt uppenbart, tycker jag. Det är en medveten, tänkande kraft. Närmare bestämt den kraft som gav sig på Elia, men besegrades av honom en av det gamle? Nej, det är inte bevisat. Finns det något som tyder på det? Nej, det tycks vara något som styrs av det gamle. Om ni läser Bates manuskript omsorgsfullt ser ni antydningar om att den påverkan som förekommer är av mänsklig art. Jag tror att om det gamle själva utövade någon slags påverkan i huset skulle kraften inte ha några mänskliga drag. Om äcklet och ondskan som Bates upplevde i huset och skogen kom från något totalt främmande skulle han inte så lätt ha identifierat det som just äckel och onska. Nej, det han upplevde var helt och hållet mänskligt. Jag begrundade detta. Om Dr. Laphams teori stämde och den var övertygande fanns det en uppenbar svaghet i den. Han hade sagt att den kraft som hade påverkat Joart och Bates också hade påverkat Elijah Billington. Om den kraften hade mänskligt ursprung, som han sa, måste den vara mer än hundra år gammal. Jag påpekade försiktigt detta. Ja, det stämmer. Jag tycker inte att det är otänkbart. Tänk på att kraften kommer utifrån. Den hör också hemma i något slags annan dimension och antingen den är mänsklig eller ej är den lika obesvärad av våra naturlagar som det gamla. Kort sagt, om det är något slags mänsklig kraft, vilket jag tror, existerar också den i ett annat slags tid och rum än vi. Det är inte slav under de begränsningar som jordens invånare eller de som bor i Billingtons hus. Det lever i de där yttre dimensionerna på samma sätt som de som blev offer för varelserna som frammanades av Bishop Billington och Dewart innan de kastades tillbaka i vår dimension. Dewart? Ja, han också. Antyder ni att han ligger bakom försvinnandena från Dunwich nyligen? Frågade jag häpet. Han skakade lite medlidsamt på huvudet. Nej, jag antyder ingenting. Jag påstår att det är så. Om ni inte vill återgå till den gamla bortförklaringen med tillfälligheter och sammanträffanden. Inte alls. Då så, tänk på saken. Billington ger sig iväg till sin stencirkel och sitt stentorn och öppnar dörren. Ljud hörs i skogen av folk som inte har något med Billington att göra. Liksom av hans son Leyben som skriver om dem i sin dagbok. Dessa fenomen följs alltid av, ja, ett försvinnande. B. Ett uppdykande igen under egendomliga men alltid likadana förhållanden veckor eller månader senare. Jonathan Bishop skriver i sina brev att han gick till sin stencirkel och ”kallade den till berget och fjättrade den i ringen, men endast med största besvär, så det synes mig som om ringen icke är stark nog att fästa detta slags varelse länge”. Därefter kom oförklarliga försvinnanden igen och lika oförklarliga uppdykanden på samma sätt som efter Billingtons aktiviteter. De här händelserna från förra århundradet upprepas nu i vår tid. Ambrose Joart går i sömnen till tornet. I drömmen är han medveten om något ofattbart skrämmande och hotfullt. Den främmande kraften har satt sig i besittning av honom men han vet inte om det. Ni kan väl inte förvänta er att något opartiskt vittne efter Duarts vandring till stentornet där han senare upptäcker något som tycks vara en blodfläck ska tro att försvinnandena och uppdykandet av liken ska betrakta allt sammans som tillfälligheter. Jag medgav att en bortförklaring av allt sammans som tillfälligheter vore minst lika otrolig som Dr. Laphams förklaring jag var oroad och omskakad eftersom doktor Läppham var en framstående forskare med stora kunskaper och hans sätt att ställa sig bakom något så fjärran från normalt vetande gjorde mig bestört. Uppenbarligen var de här hypoteserna något mer än bara gissningar för honom, trots att de tycktes bygga mer på tro än vetande. Ändå var det tydligt att han var helt övertygad om att de var helt riktiga. Jag ser att ni funderar. Låt oss fundera på det här i natt och återgå till det i morgon eller senare. Jag vill att ni läser en del stycken som jag har markerat i de här böckerna. Nekronomikon måste ni läsa här och nu så jag kan lämna tillbaka den till biblioteket ikväll. Jag drog till med den gamla boken i vilken doktor Läpem hade markerat två egendomliga textavsnitt som jag översatte med viss svårighet medan jag läste dem. Det var avsnitt som gav antydningar om fasansfulla varelser utanför människornas värld som ständigt lurar på oss. Den arabiske författaren kallade dem ”de väntande” och han namngav dem. Ett långt stycke mitt i det första avsnittet gjorde djupt intryck på mig. Ubo-Satlan är den aldrig glömda plats varifrån det kom som dristade sig att stå emot de forna gudarna, vilka härskade från Betelgeus, de gamle, vilka stred mot de forna gudarna. Och dessa de gamle anfördes av Asatot, som är den blinde, vansinnige guden, och av Jogosothot, som är den som är allt och allt igen och för vilken inga gränser finns i tid och rum och vars gestalter på jorden är mr at Tawil och det gamle. Det gamle drömmer i evighet om den kommande tid då de åter ska härska över jorden och hela det universum av vilket den är en del. Den store Stolho skall höja sig från Rilae Hastor, som är han vars namn icke får nämnas, skall återkomma från den mörka stjärnan som finns nära Aldebaran i Jaderna. Lathortep skall vråla för evigt i mörkret där han väntar. Shubnigurat, som är den svarta geten med tusen ungar, skall yngla och yngla igen och härska över alla skogsnymfer, satyrer, troll och småfolk. Loigor, Sar, och Itakwa ska storma fram i rymden mellan stjärnorna och upphöja det som underkastar sig dem. Vilka är Cho, Cho? Stuga ska utsträcka sitt rike från Mformalot. Satoga ska komma från Kai. De väntar i evighet vid portarna. Ty tiden närmar sig, stunden är snart inne medan de forna gudarna sover och drömmer ovetande om att det nu finns de som känner de besvärjelser som de forna gudarna lade på det gamle och som snart ska lära sig bryta dem så som de redan kan befalla de undersåtar som väntar utanför, bortom portarna." Slutsitat. Det andra stycket kom lite senare och var lika sällsamt. Citat. Skydd mot häxor och demoner. Mot de djupa. dolerna, Wormierna. Choo choo. Den förfärande migo, sjogoter Gaster. Valusier och alla sådana folk och skepnader som tjänar det gamle och deras yngel finns i den femödiga stjärna som huggits av grå sten från det gamla nar. Dock är den mindre stark mot det gamle. Den som äger en sådan sten skall finna sig i stånd att befalla över alla varelser som krälar, simmar, kryper, går eller flyger ända till den punkt varifrån ingen återvändo finns. I je, liksom i rlaje, i Lei liksom i jod, i yogot liksom i sotikwe. In kai, liksom i kajan, i kadat, i den kalla ödemarken, liksom i sjön Hali. I karkosa, liksom i ib, ska den vara kraftfull. Men liksom även stjärnorna åldras och falnar, liksom även solar dör och rymden mellan stjärnorna blir större, på samma sätt falnar kraften i allt. I den femödiga stjärnan, liksom i de besvärjelser som lades på det gamle av de forna gudarna. Och det skall komma en tid, liksom det en gång var en tid, då man skall se att det är ej död som för evigt vilar och i evigheten bryts även dödens pilar." Slutsitat. Jag tog med mig de andra böckerna och fotostatkopior av vissa sidor i handskrifter som inte fick tas från universitetet när jag gick hem. och Större delen av natten var jag försjunken i dessa sällsamma och förfärande texter. Jag läste delar av det pnakotiska manuskriptet, Seleno-fragmenten, professor Shrubbery's en undersökning av mytmönster i senare primitiva religioner och speciellt avseende på Relajtexten texten Jag läste skräckslaget delar av den ursprungliga relaj-texten, valda delar av greve Der Letz, kult de Gull Libor Ivanis Wornis, Unausprechlichen Kulten av von Junst, De Vermis Mysteries av Ludwig Prin Zayans bok, Dolsångerna och Hans sju kryptiska böcker. Jag läste om fasansfulla och skändliga kulter från tiderna före människan, som i avlägsna delar av världen hade levt vidare i vissa onämnbara former fram till våra dagar. Jag gick igenom komplicerade granskningar av obskyra språk äldre än människan med namn som Aklo, Nakal, Tsatojo och Tjian. Jag hittade antydningar om avgrundslikt onda riter och lekar som Mao och Lojatic. Jag stötte ofta på ofantligt gamla geografiska namn. Natsdal, Ultar Ngai och Ngranek. Ut-Nagai och de dömda Sarnath, Trok och Inganok, Kytamil och Lemurien. Hatekla och Korasin. Karkosa och Yadith, Lomar och Janho. Och jag fann virkas namn var inhöljda i mardrömmar av en ofattbar skälvande fasa som gjordes mer övertygande genom de åtföljande skildringarna av vissa sällsamma och otroliga händelser på jorden som endast kunde förklaras med hjälp av detta sataniska vetande. Jag fann obekanta namn och bekanta namn, och hyggliga beskrivningar och flyktiga antydningar om obeskrivliga fasor i beskrivningar av den förfärliga ormguden Gig, den spindelformade Atlachnacha Knophek, det håriga, som annars kallades rantegot, den vampyriska ätaren, Shognarfagen Tindalos helveteshundar som drar fram längs tidens hörn och gång på gång den monstruösa yog Den som är allt och allt igen som döljer sig i skepnad av en svärm av lysande klot. Jag läste sådant som ingen dödlig borde få veta, sådant som skulle driva en fantasifull läsare till vansinne, sådant som borde förstöras, för vetskapen om det kan vara lika farligt för mänskligheten som ett nytt slaveri under det gamle. Jag läste under större delen av den natten och återstoden av natten låg jag vaken och vände och vred på de motbjudande saker jag hade läst. Jag vågade inte somna av fruktan för att jag i drömmen skulle möta de groteska fasor som jag de senaste timmarna hade mött, inte bara i böckerna utan också i doktor Seneca Laphams lugna beskrivningar. Dessutom var jag för upprörd för att kunna somna. För det som blottats för mig i dessa förfärande böcker var så väldigt och otroligt att jag måste ägna alla mina krafter åt att försöka återvinna mitt förnuft. Nästa morgon kom jag tidigare än vanligt till doktor Laphams arbetsrum, men han var redan där. Han hade uppenbarligen arbetat länge, för skrivbordet var täckt av papper där han hade klottrat formler, skisser och diagram av det märkligaste slag. ”Aha, ni har alltså läst dem?” sa han när jag lade böckerna på ett hörn av bordsskivan. ”Hela natten”, sa jag. ”Jag också. Jag läste dem natt efter natt när jag hade upptäckt dem. Om så bara den minsta lilla del av allt det här är sant måste vi revidera alla våra begrepp om tid och rum och till och med en del av det vi har trott om mänsklighetens ursprung. Han nickade lugnt. Varje vetenskapsman vet att större delen av vårt vetande bygger på vissa grundläggande förutsättningar. Med tiden kanske vi måste se på de där förutsättningarna med nya ögon. Det vi nu står inför i det som brukar kallas det okända är fortfarande något som vi bara kan gissa oss till vad som än kan stå i det där och andra skrifter. Men jag tror inte vi kan tvivla på att något existerar utanför oss. och Den mytologi som läggs fram i de där böckerna ger utrymme för både goda och onda krafter liksom andra mytologier, kristendomen, buddhismen, islam, konfucianismen, shinto i själva verket alla kända religioner. Skälet till att jag i det här speciella fallet anser att vi måste utgå från att det finns något icke-mänskligt utanför jorden är helt enkelt att det enda sättet för oss att förklara inte bara de ohyggligheter som beskrivs i de här böckerna utan också ett stort antal händelser som strider mot allt traditionellt mänskligt vetande men som dagligen förekommer i olika delar av världen. En del av de här händelserna har granskats i två märkliga böcker av en nästan okänd forskare vid namn Charles Fort. Det fördömdas bok och Länder bortom verkligheten. Jag skulle rekommendera er att läsa dem. Vi har exempelvis några fakta här och jag använder ordet fakta i mycket vid bemärkelse eftersom man aldrig kan vara helt säker på vittnesmål. Stenar som föll från himlen i Burshop, Pilsfer, Nervt och Dolgavdi i Ryssland mellan 1863 och 1864. Av någon stenart som var helt okänd på jorden beskriven som grå med fläckar av brunt jag kan nämna att stenarten från Menar som ofta omtalas i böckerna beskrivs också som grå sten. Det var på liknande sätt med de stenar som några år tidigare föll över Birmingham och Wolverhampton i England. De var svarta utanpå men grå inuti. Sedan har vi ljuskloten som det brittiska krigsfartyget HMS Caroline, 1893, rapporterade att man sett mellan fartyget och ett berg vid Kinesiska sjöns kustland. Ljuspunkterna beskrevs som klotformade. De observerades på himlen strax nedanför bergstoppens höjd och på stort avstånd från den. De förflyttade sig ibland i en hop och ibland spridda på en oregelbunden linje. De rörde sig norrut och betraktades i ungefär timmar. De observerades återigen följande natt alltså, två nätter den 24 och 25 februari. Vid båda tillfällena ungefär en timme före midnatt. De reflekterades i havet och i kikare tycktes de vara en aning rödfärgade. Den andra natten tycktes deras hastighet liksom första natten vara ungefär densamma som fartygets. Denna natt pågick fenomenet sju timmar. Ett liknande fenomen rapporterades av kaptenen på HMS Leander som emellertid sade att ljuskloten rörde sig rakt uppåt och försvann. På dagen 11 år senare, den 24 februari, såg besättningen på USS Supply tre föremål av olika storlek men alla klotformade vilka också rörde sig tillsammans uppåt. Tydligen utan att vara underkastade denna världens eller luftens krafter. Samtidigt observerades ett liknande ljusklot av passagerare på ett tåg nära Trenton i Missouri och beskrevs av en posttjänsteman i Monthly Weather Review, augustinumret 1898. Enligt honom uppenbarade sig ljusklotet under ett regn och följde med tåget i nordvästlig riktning trots en hård ostlig vind. Klotet rörde sig med varierande hastighet och på varierande höjd tills tåget närmade sig en liten by i Iowa där det försvann. Den exceptionellt heta augusti 1925 promenerade ett par unga män på en bro över Wisconsinfloden vid byn Sack Prairie vid tiotiden på kvällen och såg då ett märkligt band av ljus som korsade den södra horisonten från en punkt i öster genom stjärnan Antares till en punkt i väster nära Arcturus. Längs detta band av ljus rörde sig en klump av svart ljus, ibland rund, ibland oval, ibland rombformad. Och bandet dröjde kvar på himlen tills detta föremål hade förflyttat sig ända från sydost till nordväst varefter det bleknade bort och försvann. Säger detta er något? Jag hade blivit torr i munnen. Bara att en av de gamle döljer sig i skepnad av en svärm av lysande klot. Precis. Jag menar inte att det måste vara förklaringen till de här händelserna. Men annars måste vi godta tillfälligheten istället för en riktig förklaring. Beskrivningen av det gamle” är tusentals år äldre än de här isolerade händelserna som har inträffat under knappt 30 år i vår tid. Låt mig slutligen nämna lite om egendomliga försvinnanden. Ta till exempel Dorothy Arnold. Hon försvann den 12 december 1910 någonstans mellan 5 avenyn och infarten till Central Park från 79 gatan. Helt utan förklaring. Hon sågs aldrig mer. Ingen begärde lösepenning. Ingen kunde ärva henne. Ingenting. Cornel Magazine har beskrivit ett liknande försvinnande. En viss Benjamin Bathurst brittiska regeringen sände bud vid kejsar Hov i Wien. Tillsammans med sin betjänt och sekreterare stannade han för att granska hästar som han senare skulle använda i Perleberg i Tyskland. Han gick runt till hästarnas andra sida och bara försvann. Sedan dess har ingen sett till Bathurst. Mellan 1907 och 1913 har 3260 människor försvunnit totalt spårlöst enbart i London. En ung man som arbetade på ett verkstadskontor i Battle Creek i Michigan tog en promenad från kontorsbyggnaden till verkstaden. Han försvann. I Chicago-tidningen Tribune av den 5 januari 1900 beskrivs fallet med den unge man, Sherman Church, Ingen har någonsin återsett honom. Författaren Ambrose Pierce. och här kommer vi till något mycket märkligt. Pears gav i sina verk antydningar om Carcosa och Halley. Han försvann i Mexiko. Det påstods att han blev skjuten när han deltog i kriget mot Pancho Villa. Men när han försvann var han drygt 70 år gammal och kunde knappt gå. Ingen hörde av Pears igen. Det var 1913. 1920 upplevde Leonard Wadham ett ögonblicks yrsel när han promenerade i södra London, varefter han plötsligt fann sig stå på en väg i Dunstable, 50 km därifrån, utan en aning om hur han hade kommit dit. Men låt oss återvända hem. Låt oss se på Arkham i Massachusetts i september 1915. Professor Laban Shrewsbury, med bostad i Curban Street 93, försvann totalt när han promenerade på en landsväg väster om Arkham. Det fanns antydningar om att det inte kom helt oväntat, för det framgick av Shrewsburys testamente att huset inte fick röras på 30 år. Ingen förklaring, inga spår. Men det är av intresse i sammanhanget att professor Shrewsbury var den enda i New England som visste mer än jag om det vi nu talar om. Så var det med den saken. Det finns åtskilliga miljoner andra kända händelser av samma slag. Jag satt en lång stund och försökte smälta detta häpnadsväckande myller av fakta innan jag frågade. Om man nu utgår från att materialet i de här böckerna ger en förklaring till det som har hänt här i trakterna de senaste 200 åren, vad anser då ni att det är? Vilken speciell manifestering av det okända som är odjuret i tornet och väntar på tröskeln som måste vara öppningen i tornets tak? Det vet jag inte. Ni har väl era aningar? Oh, ja, jag skulle föreslå att ni tar er en ny titt på det här gamla dokumentet med rubriken ”Om ondskefullt häxeri utövat i New England av demoner i omänsklig skepnad”. Där berättas om en Richard Billington som satte upp en stor ring av stenar när han bad böner till Djävulen, Den stora draken, dägen och sjöng vissa magiska riter som är en vederstyggelse för skriften. Detta är förmodligen de stenar som står i ring runt tornet i Billingtons skog. Senare i dokumentet står att Richard Billington fruktade och slutligen slukats av ett ting som han kallat ner från himlen. Men inga bevis nämns någonstans. Den indianske medicinmannen Misquah Makers infångade demonen i en grop i det som en gång hade varit centrum i Billingtons stencirkel och fjätrade den sedan under, ordet är oläsligt, men det är antagligen platta eller sten eller något liknande, försedda med vad de kallade det gamles tecken. De kallade det Osardegova och förklarade att det var Sardegovas barn vilket genast antyder en av de mindre kända gestalterna i den mytologi vi har granskat. Tsatogwa, ibland känd som Sotagua eller Sodagui, som beskrivs som icke-antropomorfisk, svart och litet föränderlig till utseendet, en urgammal gudomlighet. Men den beskrivningen Swissquamakers ger skiljer sig från den vanliga. Han sa att den ibland var liten och massiv, likt en padda stor som många vildsvin, men ibland stor och diffus utan form dock med ansikte ur vilket många ormar växte. Beskrivningen av ansiktet skulle kunna stämma in på Stolho men stolhos manifesteringar är närmare förbundna med vatten och speciellt havet eller platser som har mer förbindelse med havet än Miskatonic-flodens biflod kan erbjuda. Beskrivningen skulle också kunna stämma med vissa manifestationer av Naja Latotep och det verkar troligare. Miss tog uppenbarligen fel när han identifierade varelsen och han tog också fel när det gällde Billingtons öde eftersom det finns tecken som tyder på att Richard Billington begav sig ut genom den där öppningen till utsidan, över och bortom den tröskel som Elijah nämner med sådant allvar i direktiven till sina efterkommande. Beviset för det finns i er egen förfaders bok och Elia var medveten om det för Richard återkom i förändrad gestalt och hade något slags förbindelser med människor. Den saken var också känd som en legend av folk i Dunwich som hade sina aningar om vad Richard Billington hade sysslat med eftersom han en gång i tiden undervisade och initierade deras förfäder i riterna. Bates har återgivit mrs Bishops dunkla anmärkning om mästaren i sitt manuskript. Men för mrs Bishop var mästaren inte Elia Billington. Det är uppenbart i alla dokumenten, liksom i Bates eget manuskript redan innan han talade med mrs Bishop. Detta är vad hon säger. Elia spärrade in det och gav sig iväg. Elia spelade in det och han spärrade in mästaren också där ute. Utanför, när mästaren skulle komma tillbaka efter alla år. Det är inte många som vet det, men Makers vet. Mästaren gick i världen och ingen visste det, för han hade många ansikten. Jo då, han hade Watleys ansikte och Doughtens ansikte och Giles ansikte och Corys ansikte. Och han satt i husen hos Watley och Doughten och Giles och Cory- och ingen trodde annat än att han var en Watley eller Doughton eller Giles eller Corey. Och han åt med dem och sov med dem och gick omkring och pratade med dem. Men han var så mycket utanför att det han tog blev svaga och dog för att de inte tålde att ha honom i sig. Bara Elijah var slugare än mästaren. Och då, han överlistade honom mer än hundra år efter mästaren dog. Säger det er något? Nej, det är totalt obegripligt. På så sätt. Det borde inte vara det. Men vi är alla bundna i någon mån av det vi har fått lära oss är logiskt och förnuftigt. Richard Billington gav sig iväg ut genom den öppning han hade skapat. Men han kom tillbaka genom en annan. Förmodligen ett experiment som liknade Jonathan Bishops. Han satte sig i besittning av diverse människor. Han trängde alltså in i dem. Men han var redan förändrad efter sin tid utanför. Och Minst ett resultat av hans tillvaro här i ny finns noterad i er förfaders bok där han beskriver vad husfru dottern födde nära kyndelsmäss 1787. En varelse som beskrevs som varken djur eller människa men likt en monströs fladdermus med människoanlete. Det sa intet, utan såg ondskefullt på allt och alla. Vissa svor på att det hade en onaturlig likhet med ansiktet till en sedan länge död människa, en viss Richard Billington eller Bollingham, vilket naturligtvis är lika med Richard Billington vilken man vet försvunnit helt och hållet efter samrör med demoner i häradet New Dunwich. Så var det med den saken. Man kan alltså förmoda att Richard Billington fanns kvar i Dunwich i kroppslig eller andlig form och bidrog utan tvivel till de fasor som under drygt ett sekel har fötts där. De ohyggliga mutationer som har avfärdats som bevis för kroppsligt eller moraliskt förfall och inavel tills Kort sagt, huset i Billingtons skog återigen togs i bruk av en man i släkten. Var vi den kraft som var Richard Billington, mästaren i Mrs. Bishops berättelse och i Dunwichs sagor och legender, åter försökte öppna den gamla porten. Elia började studera de gamla dokumenten, kanske genom påverkan från det ting utanför, som var Richard Billington, och med tiden återuppförde han stencirkeln. Han använde kanske en del av de gamla stenarna när han lät uppföra tornet, vilket kan förklara varför delar av tornet är så mycket äldre än andra. Och han avlägsnade naturligtvis det stora stenblocket med de forna gudarnas tecken, precis som Joart och indianen, som han har hittat, har förmått Bates att avlägsna det den här gången. Därmed var porten öppen igen och nu inleddes en märklig och utan tvivel minnesvärd kamp. Jag önskar att det fanns några informationer om den. För när Richard Billington hade uppnått sitt första mål började han arbeta för att uppnå nästa, vilket var att återuppta sin avbrutna existens på jorden, i sitt eget hus och i Elias gestalt. Olyckligtvis för honom nöjde Elias sig inte med att uppnå Richard Billingtons första mål. Han fortsatte studera. Han skaffade sig en större del av Necronomicon än Richard trott var möjligt att hitta. Han arbetade vidare helt på egen hand och kallade ner vissa av tingen från utsidan och lät dessa ting härja i trakten när de behagade. Och på detta sätt fortsatte han tills han kom på kant med Philips och Droven å ena sidan och å andra sidan blev medveten om Richard Billingtons syften varvid han skickade tillbaka tinget eller tingen och i alla händelser det ting som var Richard Billington till tomrummet utanför och helt enkelt förseglade den nya porten med den sten som var försedd med de forna gudarnas tecken varefter han gav sig iväg och bara efterlämnade ett papper med obegripliga instruktioner. Men något av Richard Billington fanns kvar. Litet av mästaren fanns där i huset tillräckligt för att han skulle kunna nå sitt mål ett århundrade senare. Menar ni att den där kraften inte är Elijah, utan Richard Billington? Utan minsta tvekan det finns en del som tyder på det. Richard är den Billington som försvann och aldrig sågs igen. Inte Elia, som dog i sin säng i England. Det är konflikten mellan den yttre kraften och George som Bates tog för vanlig personlighetsklyvning. Och bara Richard kunde ha satt sig i besittning av den svagare George. Sedan finns ett avgörande bevis. Richard Billington har haft så mycket samröre med varelserna utanför att han är underkastad samma begränsningar som de. Jag tänker på de forna gudarnas tecken. Ni minns kanske att George behövde Bates hjälp samma dag som indianen kom till huset. Stenen med de forna gudarnas tecken skulle föras bort och begravas. Dewart slog vad med Bates om att han inte kunde lyfta den ensam. Bates gjorde det. Observera att varken Dewart eller indianen lyfte ett finger för att hjälpa till. Ingen av dem rörde vid stenen eftersom de inte kunde göra det. För att, min käre Philips, Ambrose Dewart är inte längre Ambrose Dewart. Han är Richard Billington. Och indianen Quamis är samma indian som på Elias tid hjälpte Elia och som mer än hundra år tidigare tjänade Richard. Kallad tillbaka från den ohyggliga rymden utanför för att återigen släppa lös de fasor som löpte fria här för mer än tvåhundra år sedan. Och om jag inte misstar mig måste vi handla snabbt för att förhindra det. Steven Bates kommer att ha mer att berätta för oss när han hälsar på oss på väg hem om tre dagar om de låter honom komma hit. Min chefs onda aningar besannades inom mindre än tre dagar. Det förekom inga offentliga meddelanden om Steven Bates försvinnande men via en landbrebärare kom ett sönderrivet papper som han sade att han hade hittat vid Aylesbury Pike och som han tagit med sig till doktor Lapham eftersom det tycktes vara adresserat till honom. Doktor Lapham läste tyst pappret och lämnade det sedan till mig. Meddelandet hade kastats ner med stor hast och såg ut att ha skrivits med pappret mot knät eller en trädstam för pennan hade tryckts igenom det på flera ställen. Doktor Lapham, Misk Junib, Bates, han skickade Det efter mig. Kom undan första gången. Vet att Det hittar mig. Först solar och stjärnor. Sedan lukten. Herregud, lukten! Som något som har brunnit länge. Sprang när jag såg onaturliga ljus. Kom till vägen. Hörde Det efter mig som vind i träden. Sedan lukten. Och solen exploderade och tinget kom ut i bitar som förde sig tillsammans. Gode gud, jag kan inte. Sedan var det inte mer. Vi är tydligen för sent ute för att kunna rädda Bates, sa doktor Lapham. Och jag hoppas att vi inte behöver möta det som dödade honom, tillade han dystert, för vi kan inte försvara oss mot det. Vår enda möjlighet är att ta Billington och indianen medan tinget är utanför, för det kommer bara om det blir tillkallat. Medan han talade drog han ut en skrivbordslåda och tog fram två föremål som först tycktes vara armbandsklockor men sedan visade sig vara läderband prydda med varsin oval sten försedd med en egendomlig inristning. En ojämn femuddig stjärna och en romboid som inramade vad som tycktes vara en eldpelare. Han gav mig en av dem och spände fast den andra runt handleden. Vad ska vi nu göra? frågade jag. Vi ska köra ut till det där huset och fråga efter Bates. Det är kanske farligt. Han väntade på att jag skulle protestera, men jag sa inget. Jag följde hans exempel och spände på mig mitt läderband. Sedan öppnade jag dörren för honom. Det fanns inga tecken till liv i Billingtons hus. Flera av fönstren var igensatta med luckor och ingen rök steg upp från skorstenarna trots en viss kyla i luften. Vi parkerade bilen på uppfarten, gick fram till porten och knackade. Ingen öppnade. Vi knackade igen mer ljudligt tills porten utan förvarning slängdes upp och vi såg framför oss en man av medellängd med höknäsa och äldre hår. Huden var mörk, nästan brun. Blicken var vass och misstänksam. Min chef presenterade sig snabbt. Vi söker mr Stephen Bates. Han lär bo här. Jag beklagar. Han har gjort det. Han reste till Boston häromdagen. Han bor egentligen där. Kan ni ge mig hans adress? Randall Place 17. Tack så mycket, sa doktor Lapham och sträckte fram handen. George överraskades lite av denna oväntade artighet och sträckte automatiskt fram sin egen hand. Men hans fingrar hade knappt rört vid min chefs innan han gav till ett hest skrik och kastade sig bakåt medan han klamrade sig fast vid porten med den andra handen. Den förvandling som kom över hans ansikte var ohygglig att se. Hans tidigare misstänksamhet övergick till avgrundsdjupt hat och förbluffat raseri och det fanns insikt i hans ögon. Han stod bara ett ögonblick på det sättet. Sedan slungades porten häftigt igen. Han hade på något sätt blivit medveten om min chefs egendomliga armband. Dr Läppham gick lugnt före mig tillbaka till bilen. När jag satte mig bakom ratten såg han tankfullt på sin klocka. Det börjar bli sent. Vi har inte så mycket tid på oss. Jag tror att han går till tornet i natt. Ni gav honom en varning. Varför det? Vore det inte bättre om han inte visste något i förväg? Det finns inga skäl till att inte låta honom veta vad som ska hända. Det är bäst så här. Men låt oss inte slösa bort tid på prat. Vi har mycket att göra. Vi måste vara här igen innan solen går ner och vi måste köra in till Arkham och hämta en del saker som vi kommer att behöva i natt. En halvtimme före solnedgången gick vi till fots genom Billingtons skog från den västra sidan och utom synhåll från huset. Den täta växtligheten vilade redan i halvdunkel vilket ytterligare försvårade vår vandring för vi var tungt lastade. Dr Lapham hade inte glömt något. Vi hade med oss spadar, lyktor, cement, en stor kanna med vatten ett stadigt bräckjärn och diverse andra redskap. Dessutom hade dr Läppan beväpnat sig med en antik pistol som avfyrade kulor av silver och han hade med sig skissen som Bates gjort för att visa var han hade grävt ner det stora grå stenblocket med de forna gudarnas tecken. För att undvika onödiga diskussioner i skogen hade Dr Lapham i förväg förklarat att han förväntade sig att George, det vill säga Billington, och kanske indianen Quamis skulle bege sig till tornet så fort det blivit mörkt och inleda sin sataniska verksamhet. Vi hade planerat allt fram till detta. Stenblocket måste omedelbart grävas upp och göras redo. Cement måste också blandas till och göras redo. Vad som sedan hände berodde på doktor Lapham som strängt hade tillhållit mig att inte göra något överilat och vara beredd att lyda alla hans befallningar utan frågor. Jag hade lovat att göra det, men med onda aningar. Slutligen närmade vi oss tornet och doktor Lapham hittade snabbt den plats där Bate hade grävt ner stenen med tecknet. Han grävde upp det medan jag blandade till cementen och kort efter solnedgången var vi redo att börja vår vaka medan dunklet övergick i natt och den demoniska pulserande grodkonsären inleddes i träsket bortom tornet samtidigt som nattskärorna började sjunga i skogen omkring oss och ett allt starkare ljusskimmer från samma håll avslöjade att eldflugorna dansade i luften. Det är i närheten, fiskade min chef bistert. Fåglarnas och grodornas röster stegrades till förfärande intensitet rullade fram i natten och pulserade rytmiskt tills jag trodde att jag inte längre kunde uthärda det ohyggliga oväsendet. Sedan, när rösterna hade stegrats till sin absoluta kulmen kände jag en lugnande beröring på min arm och visste utan att höra Dr. Laphams röst att Ambrose Duart och Kwamis närmade sig. Om det som hände under återstoden av natten kan jag knappt förmå mig att skriva i detalj, fast det nu tillhör ett avlägset förflutet och landsbygden runt Arkham länge har upplevt en frid som den inte har känt på flera århundraden. Händelserna började med att Joart, eller rättare sagt Billington i Joarts gestalt, dök upp i öppningen i tornets tak. Dr Lapham hade omsorgsfullt valt vårt gömställe. Från det kunde vi genom lövverket se hela öppningen i torntaket och där uppenbarade sig Ambrose Joart samtidigt som hans ohyggligt förvrängda röst började utstöta uråldriga ord och läten riktade mot stjärnorna och rymden. Orden hördes tydligt genom oväsendet från grodorna och nattskärorna. Ie, ie, nga, ngai, gai, ie, ie, ngai, nia, nia, chogog, ptagen, ie, ie, ia, inia, inia, nga, ngai, waffel, ptagen. Jag såfot! Jag såfot. En vind började dra fram mellan träden. En vind som kom uppifrån och luften blev kylig medan grodornas och nattskärornas röster och eldflugornas dans stegrades allt mer. Jag vred förfärat huvudet mot doktor Läpham, och han precis se honom lägga an med sin antika pistol och skjuta. Jag vred tillbaka huvudet. George träffades av kulan. Han knuffades lite bakåt men slog emot öppningens kant och föll framstupan ner till marken. I samma ögonblick uppenbarade sig indianen Quamis i öppningen och fortsatte med rasande röst de besvärjelser som påbörjats av Billington. ”Ie, yeah, yeah, ie, Iogsothot och Sjadogova! Doktor Lapphams andra kula träffade indianen som inte föll utan bara tycktes sjunka samman. Då så, sa min chef bistert. Se till att den där stenen kommer på plats. Jag lyfte upp stenen och han kom efter mig med cementen i denna rasande kakafoni av grodor och nattskärror och vi rusade igenom snåren till tornet för vinden blev snabbt starkare och luften var märkbart kyligare. Men framför oss höjde sig tornet och inne i tornet inramade öppningen stjärnhimlen och fasa över alla fasor något annat. Jag vet inte hur vi genomlevde denna ohyggliga natt med förnuftet i behåll. Jag har bara diffusa håkomster av att jag förseglade den där öppningen. Att jag begravde Ambrose Georges jordiska kvarlevor som nu i döden äntligen blivit befriade från Richard Billingtons ondskefulla närvaro av doktor Laphams försäkran att George försvinnande skulle tillskrivas samma okända och obegripliga händelser som det tidigare men att det som väntade sig att hans kropp skulle dyka upp igen som det andras hade gjort skulle vänta förgäves. Av det fina, uråldriga stoft som doktor sa det var allt som återstod av Quamis, som varit död mer än tvåhundra år och rörde sig bara på Richard Billingtons djävulska befallning, om skingrandet av stencirkeln, förstörandet och begravandet av stentornet underifrån, så den förfärliga grå stenen med dess tecken inte skulle rubbas ur sitt läge när den sänktes ner i jorden. Hur vi i lyktskenet upptäckte mängder av egendomliga ben som funnits där sedan medicinmannen Misquamakers tid. Hur vi totalt förstörde det fantastiska biblioteksfönstret. Hur vi samlade ihop värdefulla böcker och dokument för att överlämna dem till Miskatonic Universitys bibliotek. Hur vi bar vår utrustning till bilen. Hur vi hämtade böcker och dokument från huset. Hur vi flydde från platsen strax före gryningen. Av allt detta har jag bara diffusa hågkomster. Jag vet bara att det gjordes, för jag tvingade mig senare att besöka den före detta ön i bifloden Missquamakers, som hetat så på Richard Billingtons tid och fått namnet bekräftat av honom med Ambrose Dewarts besatta tunga. Och jag såg ingenting. Inga som helst spår fanns kvar av tornet eller stensirken. Dagens eller Ossardogovars och den andres plats. Detta fasansfulla odjur från rymderna bortom vår rymd som väntade på att kallas till odjurets torn. Jag har bara diffusa minnen på grund av det jag såg inramat i den där öppningen där jag hade väntat mig att bara se stjärnor och känna likstanken som vällde in utifrån. Jag såg inte stjärnor utan solar det solar som Stephen Bates såg i sina sista ögonblick. Väldiga ljusklot som välde mot öppningen och inte bara detta utan också att de närmaste kloten bröts sönder och det formlösa köttet som svart rann ut och förenades och formade denna sataniska fasa från rymdens avgrunder, denna skapelse ur urtidens tomhet, detta tentakelslingrande formlösa monster som var odjuret i tornet, vars yttre gestalt var en hop lysande klot den onämbare Yoxothoth som skummar lite urslem i det totala kaos bortom tidens och rummets yttersta gränser. H.P. Lovecraft Detta är den andra volymen i vår fullständiga utgåva av H.P. Lovecrafts noveller och romaner inte bara de rena skräckberättelserna utan också hans mycket egensinniga och isande fantasiberättelser och spökhistorierna. Den första volymen i bokserien var novellsamlingen Skräckens hus. Närmast efter romanen Odjurets torn kommer novellsamlingen Midnattsgästerna. Därefter utkommer fler romaner och novellsamlingar av skräckens store mästare, H.P. Lovecraft. Om du är intresserad av den här utgivningen kan du skriva en rad till Sam J. Lundvall fakta och fantasi box 17030-161 17, Bromma så får du mer informationer. Här är talboken slut.